Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon på er. Det här är fotbollsmorgon torsdag den 13 april. Och på torsdagar då sitter Niklas Niemi här och bredvid honom har vi Robin Berglund och så jag då, Jesper Hoffman. Och vi är väldigt taggade. Och framförallt du va, Niklas, som har ju varit iväg här på lite semester och är uppvilad och redo. Ja, nu är jag tillbaka och redo som fan. Jag har varit i Frankrike över påsk och så här. Så att jag är nyfrälst. Ja. Frankofil nu. Ja, jag har bytt bort Italien. Ja, är det så? Jag har bytt bort Italien i mitt hjärta. Blir det den franska fotbollen då också på köpet? Men jag måste nästan göra så. Ja. Jag var där, i helgen när jag var där så var det ju PSG Nice, Nice PSG. Så jag var ju där i krokarna kring Nice. Jag försökte få tag i biljetter. Men det var ju slutsålt och den billigaste gick på 2-2 då om man skulle lösa det. Mm. Så det sket i det. Nice är ju lite poplag nu också. Många häftiga värvningar och har ju, som jag förstått också, började lite trögt men har kommit igång här nu. De har väl det? Ja. Och de har en jäkla fin arena. Ja, den är jäkligt, jäkligt fin. Byggs den till 16, EM-16? Eller vad? Jag tror typ det, men typ, den stod nog klar innan. Men det var nog tanken att den skulle vara redo till det. Den heter påminner lite om... Gör inte Fågelbot. Ja, Tele 2. Jag säger alltid Fågelbot. Den har ju den där, har inte de den här kryssen? Jag var också förbi. Men det är också lite Tele 2 i sin look också. Ja, lite så tycker jag. Plåtig, men den är väldigt snyggt, modern och snyggt plåtig och fin. Och nu har de ett bra lag där också. Hur gick mot PSG? De torskade ju. Det var ju 3-0 va? Okay. Ser man. 2-0. Messi gjorde mål och assist. Hade det varit något? Hade det varit kul att se den sista föreställningen, så att säga, i mitt liv. Ja, live. Exakt. För och nu blir först. Det väl... Det känns som att rykten ändå tar honom allt närmare här, Barcelona. Det har vi pratat om tidigare. Att det borde väl vara en perfekt... Har ni sett honom live? Ja, jag såg honom på Friends när han var där. Ja. I den här deppiga träningsmatchen mot Sverige då, såklart. Annars så har jag nog faktiskt inte sett. Nej, inte. Man tänker man inte på ibland. Alltså, man har relationer till alla de här stora spelarna. Men det är sällan. Det får man ha sett live. Mm, verkligen. Man borde ha lite mer av en bucket list. Tänker jag där. För ibland så tänker jag som artister. Alltså, så här, det går ju ändå att se Britney nu. Fast hennes karriär så att säga är över. Ja, ja. Men det går så där, när Messi... Alltså, det gills inte att se honom på femman. Nej. Det är en riktig match. Nej, nej men precis. Menar du på Superstars typ eller då? Ja, han kommer säkert vara med i PSG. Ja. Heter det Kings League. Ja, det är nog inte omöjligt. Man undrar om Messi kommer ha de här problemen som man upplever att Zlatan har. Med att inte kunna riktigt lägga skorna på hyllan. Ja. Jag har lite den känslan. Han verkar älska fotbollen och så otroligt mycket. Och känner väl att livet efter kanske inte blir lika. Där har du en som inte kan någonting annat. Alltså, det är ju... Zlatan kan i alla fall tala. Ja. Han har en karisma, men det har ju inte Messi. Jag insåg också att när jag tänkte på att det var sista gången jag hade möjlighet att se Messi, troligtvis, så såg jag Zlatan sist live. Det var 2013, alltså Sverige-Portugal. I returmötet i kvalet inför... Eller 14 måste... Nej, 13 var det ju. Playoffet till 14 i Rio. Just det. Då var du på plats på Friends. Ja. Det var ju en häftig match. Men alltså, det är så vann. Länge sedan man såg Zlatan spela fotboll. 10 år sedan. Ja, jag var ju faktiskt slogs av det att... Vet ni när det senaste gången jag gjorde mål i landslaget? 2016. Ja, till EM. Det är alltså kvalet mot Danmark när han skickade in den här frisparken. Det är senaste målet. Det är ju, och det är ju 15. 15 till och med. Ja, det är så jävla stort. Det är ju helt otroligt. Nu vet vi att han gjorde ett längre uppehåll. Men nu har han ändå varit tillbaka och att han inte har fått in en kasse alltså, där. Det är han också... Det är lite jobbigt för honom. Inte gjort målen igen nu? Nej. Han gjorde mål innan Trump blev president. Ja. Det är ändå länge sedan. Jag kanske hade tjock-tv när han gjorde det målet. Ja. Färg-tv var i alla fall. Ja. Den 13 april, vi har några födelsedagsbarn här, har vi plitat ner i vårt körschema. Kalle Spiol, 45 år. Rudi Föller, 63. Ruben Östlund, 49. Och Garry Kasparov, 60. Det är bara 60. Otroligt. Ja, det känns väl. Hade du sagt att han dog för 60 år sedan? Ja. Det känns som att han inte var med 58 för att han var för gammal. Ja. 60, okej. 60 bastar han. Han är äldre än 28 typ.
Hur gammal är Ancelotti? Är inte han så här sjukt nog? 59. Okay, ja. han, det kom upp igår för att han kunde kicka till 2. Så blev folk imponerade att en 63-åring kunde kicka. Måste ställa lite krav. På en gammal fotbollsspelare. Milans bästa lag någonsin. Ja, det där släpper ju aldrig att kicka boll. Det kommer man väl förhoppningsvis kunna göra tills man inte kan stå upp längre. Ja, men han är väl välbehållen också. Ja, alltså, definitivt. Han går på en fotbollsplan varje dag, har bollar nära sig hela tiden. Precis. Wow, han är inte blind. Nej. Men det är ändå, alltså, han är ju allt yngre man tror. Ancelotti, han har varit med ett tag ju. Han har ju den stiliga silvermanen. Men han känns ändå pigg och fräsch. Och fortfarande en vinnare. Det är ju alltid vid den här tidpunkten på året. Fan. Så nås man av rapporter från Spanien då att han ska bort av någon anledning. Och vem ska ta över och Real underpresterar. Och Benzema är slut. Och för mig då som främst ser Real Madrid i den där typen av match vi såg igår mot Chelsea, så bara undrar man, han är ju hur bra, eller hur mycket som ska skrivas honom. Ja, mycket såklart, eftersom man har fått det där laget att vara så starka, och det var ingen snack om saken. Jag tänkte vi ska prata lite mer om det. Men vi har lite grejer vi vill gå igenom innan vi tar tag i själva fotbollen då. Dagens schema är bra. Alltså, vi har bra gäster på gång här utöver den fina panelen som sitter här. 7:30, då ringer vi upp Marcus Werner Ruprecht. Mm. Och ni visste inte vem han var innan vi klev in här i studion. Men det är ju alltså målvakten vi pratade om igår i Division 5. Är det rå eller rä, eller vad var det? Rå var det. Rä. Orten rä. Orten rä. Rå, dubbelå där. Utanför Helsingborg, va? Så är det nog. Mm. Bra. Du kan den svenska geografin bättre än vad jag kan. Jag blev osäker där. Jag ber om ursäkt. Det var ett drömmål igår då. Vad sa du? Han gjorde ett sanslöst mål. Mm. Från 40 meter skickade han upp den i krysset. Målvakt då. Och tränaren hörde av sig. Vi efterlyste ju honom här, och givetvis så fanns det ju en i Rå då, som följde Fotbollsmorgon. Vi ska se målet. Vi kan väl kika på målet då. Vi tar en kik på det. Det här är inte 40 meter. Nej. Jo, men det är det ju. Okej, okay, ja, det där var ett bra träff. Ja, 35 då. Men det är... Ja, det där är en bra träff. Är det inte ett jäkla slöseri? Jo. Att han med den högertassen ska stå där bak i Division 5. Jo, men det är väl kul om Division 5 kan ha sin egen killavär också. Jo, så är det ju. Det är vackert om det finns... Och nu är det ju... Sydligare breddgrader då, men bara härligt med en lite sådär grå gräsmatta som ändå ser jämn och bra ut. Ja, visst. Och vi får prata mer om med Marcus 7:30 när vi ringer upp honom och får höra lite kring hans karriär och tankarna framåt. Vi fortsätter att ringa målvakten sen, 8:00, Jakob Widell Zetterström, som ju har råkat ut för en tråkig tumskada och blir borta ett tag. Får höra lite vad han tänker kring det och... hur han mår. Sen ska vi ringa upp en gammal lagkamrat till honom. 8:30. Landslagsmannen Isak Hien. Han skulle ju varit med igår. Mm. Men hade strul med tekniken. Då hade vi tur. Ja, precis. Tackar jag för. Tack. Så att, nu får vi hoppas att det funkar bättre. Ja. Direkt från Verona helt enkelt. Ja, precis. Det går ju bra för honom där. Får se hur länge han blir kvar där. Det vill vi höra mer om. Och landslagsspelet. Men vi vill, innan vi pratar med våra gäster och pratar fotboll, så vill vi börja med att skänka en tanke då till den tidigare Helsingborgs IF-försvararen Jesper Björkman. Mm. Jag kan inte påstå, jag har bara sett hans namn, jag minns inte så mycket av hans fotbollskarriär, men att han var i Helsingborg hade jag faktiskt koll på. Typ när? De skrev 2016 där, var han ju med, tror jag, och ramlade ur med Helsingborg. Men jag tror att han fortsätter där. Jag tror han har varit i Ängelholm också. Mm, ja. Jag blev faktiskt, det gjorde ont att läsa om honom, även om jag inte hade stenkoll på det. På hans karriär, men att han har drabbats då i 30 års ålder av ALS. En sjukdom då som han diagnostiserades med i december. Och vi såklart från Fotbollsmorgon vill ju, vi är med dig och tänker på dig Jesper och din familj. Och han har valt att starta en insamling då till kampen mot ALS. En kamp som vi såklart vill bidra till. Vi länkar därför till insamlingen i livechatten och i beskrivningen där du då kan donera en slant. Denna hemska sjukdom. Ja, det är det värsta. Alltså det är greppbart, den sjukdomen. Och att drabbas av det, alltså jag vet inte vad man ska säga. Det är... Så ung också. Ja, precis. Man fick ju vara lite så här närvarande till det med Börje Salming här. Då var det ju ett väldigt snabbt sjukdomsförlopp då. Mm. Men vi återigen, tänk på dig Jesper och var med och skänk en slant. Ja, skänk en slant för att tänk om vi kunde få bort den här skiten. Ja, för fan alltså. Det var ju det där med kamp mot ALS när alla hällde vatten på sig. Då pågick det ju någon form av insamling, men jag vet inte om det fortfarande skänks pengar. Förhoppningsvis gör det ju det, men vi kan nog göra det där ännu bättre.
Men nu till något betydligt roligare. Robin, igår var du med i eftermiddag i P3 med Kristoffer Garplind och Hanna Hellqvist där du hade ett allsvenskt supporterquiz. Så är det. Jag lyssnade inte. Men och liksom, jag försökte ta del av det i efterhand. Mm. Finns det att ta del av det i efterhand? Ja. Eller? Jag har inte lyssnat heller i efterhand. Alltså, jag sa det väldigt tidigt där att jag tackar och tar emot för den här bokningen. Men jag är ju den sista som man ska ringa i det här läget. För jag har sett i mitt fotbollsintresse så har jag svårast för allsvenskan, tror jag, nästan av alla. Så att jag är fel lobbyist att ringa in. För de vill ju då bli övertygade om varför svensk support, allsvensk support och kultur är så bra och sånt där. Mm. Så att jag gjorde mitt bästa att försöka lyfta fram de bra sidorna och sånt där. Jo, men det ska ju vara lite kul också, antar jag. Och där är du bra. Jag hoppas det. Ja. För det var, jag bad dem avsluta olika ramsor till exempel. Mm. Gissa hur kuken, ballen slutar. Ja, ja. Och sådana där saker. Ja, vad roligt. Ja, så att den tonträffen istället. Mm. Hur gick det för dem? Idioter. Ja, jag frågade ett hund som en rögad ål. Skulle de, alltså, de skulle gissa vad som skulle... Alltså, jag tog bort den delen av Agometi ramsan. Ja. Och då förstår man ju att det rimmar. Eller om man lyssnar på den så fattar man att den rimmar. Ett hund som en rögad... Hund som en... Ändå så gör han mål. Ja. Och då gissade de på ett hund som en spaghetti. Och Kristoffer, tunn som en sked. Jävla dumt. Ja, det är verkligen. Tunn som en sked än att göra ett mål. Den hade inte överlevt en säsong. Hade den inte. Nej, det hade den nog inte gjort. Men den är ju härlig, den ramsan. Men den ska ju sjungas på skånska, är viktigt. Ja, det gjorde jag. Ja, vad bra. Kristoffer är en väldigt god vän till mig i Garpen. Och han är ju helt ointresserad av fotboll. Men han håller på Everton. Jaha. Ja. Det är en märklig koppling. Och även Lyn i Oslo håller han på. Mm. Han är född i Oslo. Också märkligt. Men så han liksom försöker alltid hänga på snacket. För att han håller framförallt på Everton för att Emil Persson håller på Liverpool. Just det. Så frågar han mig, hur går det för Everton nu igen? Ja. Ja. Vilken bra argumentation. Ja. Jag ser framför mig då de emellan. Ja, Emil jag inte ens vet vad det är. Lägg av. Ja. Sluta. Va? Sluta. Syskonlösning. Ja. Verkligen. Vad ogillar du? För då gillar jag det. Ja. Ja. Men på tal om Emil Persson så kan vi väl börja med gårdagens bomb. Mm. Och den hade du missat, Niklas. Ja, men jag var ju... Min gode vän Emil då, som driver Fördomspodden, denna genialiska podcast, där han bjuder in diverse olika kändisar och rabblar upp olika fördomar kring dem, och så får de besvara dem då. Och ofta ser de ju väldigt bra. I alla fall så, det Emil drar upp tänker man ju själv också. Sen slår ju vissa kändisar ner på det då. Och igår var Isabella Löwengrip där. Man får inte säga Blondinbella längre. Ja, det säger jag. Det sa hon också, att hon hade varit hos Lotta Bromé i Mix Megapol. Och då hade hon, Lotta då, beskrivit henne som Blondinbella, och då hade Isabella sagt till att starta det. Så där gör man inte. Så säger vi inte längre. Nej, så säger vi inte redan. Starta din samling. Och det hade ju Lotta Bromé skit i dig. Men här har vi ju bomben då. Att, de kom in på någon fotbolls... kommer jag inte ihåg för... Känslan är, utan hört det, känslan är att hon säger att han säger sig något i stil med att du har dejtat liksom, över tre fotbollsproffs. Någonting sånt. Ja, det var något... Nej, så här var det. Jag tror att det var Qatar, va? Fotbolls-VM. 10 poäng, frågade han. Att det var fotbolls-VM i Qatar. Det tyckte du var 10 poäng. Ja. Och tror du att de var så här? Du har rent digitalt dejtat Mauran Ferrari. Nej, men då svarade hon att fotboll... Jag kan verkligen ingenting om fotboll. Men jag förstår väl att det är en diktatur att inte VM ska spelas där. Typ så. Och då fortsatte, det var ett bra svar. Och så fortsatte då Emil, har du någon relation till fotboll? Ja, men jag har ju dejtat en fotbollsspelare, någon belgare. Då får man ju journalist. Och det är klart att Emil som är ju fotbollsintresserad blir ju nyfiken här då, vem det är. Och då har hon inte riktigt, fälla. Och jag kopplar ju direkt då, Emil också tämligen omedelbart, Fellaini. Mm. Och då hade de haft en digital flört då. De har aldrig träffats. Men via, och det här ställer ju vi oss, vad sa du? Raja eller? Vera, ja. Nej. Nej, men det som var märkligt att du och jag, Robin, reagerade ju på det, för att hon säger då att vi träffades via en bekant. Men de har ju inte träffats. Och det funkar väl inte så att man här tar kontakt med den här personen digitalt. Nej. Utan där tror vi väl kanske inte då på Isabella, utan det känns ju som att rent statistiskt så är det väl att det har slidats, tänker jag. Men det är det jag också menar, men det finns ju den här kändis-twitter
eller vad heter det, Tinder. Mm. Så för människor som är famous, som heter Raya, som man inte kan ansöka om själv, utan de måste bli inbjuden till. För det bara är liksom lyxlirare. Och det misstår inte det, men vad gör den här tredje parten på Raya? Ja, det är sånt. Kanske någon ägare av Raya. Ja. Nej, men förstår du? Jag vet, nej, det är konstigt sagt. Det var ju, jag tror till och med att hon sa Instagram, men ja, de har ju haft en intensiv dialog. Och det fanns planer på att åka till Shanghai då. Fellaini, som ju spelar han fotboll fortfarande, men det gör han nog borta i Kina. Men han har ju varit där länge. Mm. Det var ju Everton där han slog igen, fick sitt genombrott för den stora fotbollspubliken. Mm. Var ju väldigt bra där. Moyes tog med honom. Ja, det är precis. Moyes tog honom sen till Manchester United. Och där blev han ju bara en liksom... Hade du någon vår han då? Janne Långben. Dansade väl? Ja, precis. Han gjorde det. Han kunde göra lite skillnad. Mm. Och var ju en sån perfekt spelare att slänga in, just för att han var ju otrolig på att suga ner bollen. Mm. Men han slog igenom som in i mitt fält där. Sen användes han ju mer som anfallare i Manchester United. Men han liksom Moyes hade ju inte riktigt United-nivån i sig. Och han fick ju då till slut, han flydde till Kina för pengarna. Och där har han ju blivit kvar och förmodligen då gjort det ganska så bra. Kan vi lösa en Vicky-karriär på Fellaini, vore det faktiskt kul att ta del av vad han åstadkommit. Han har även varit en del av det belgiska landslaget, precis, såklart. Precis. Och fått en del speltid där. Det känns verkligen som en symbol för det United, de åren. United struggled. Ja, alltså, precis. Verkligen. Ja. Där var det. Han kikade ju i Shandong... Shandong Taishan då, 108 matcher, 27 mål, 19. Så det är väl en bra... Absolut. Säkert som defensiv mittfältare där, kan jag tänka mig. Sen är det ju som så, alltså, det finns väl inget tydligare symbol hur långt man kan komma med en frisyr. Nej. Alltså, vi hade ju aldrig talat om den här mannen om han inte hade haft vattenkammat. Ja, men tror jag lite så det. Faktiskt. Just... Lite, vi nämnde 45-åringen här, Puyol. Han var ju en bättre fotbollsspelare såklart. Men han blev ju också känd för barret. Och David Luiz, samma sak. Men här är en ett större exempel till David Luiz. Men det är också att han, som defensiv mittfältare, så kommer man, det går ändå att ha en smart aura. Eller smartare aura, som mittback. Mm. Säg en mitt, alltså, Puyol, men det gills inte. Nej. Du ska ha stort hår. Valderrama var väl mittback? Ja, det var tyvärr. Mm. Okej. Okay. Ja, det slog du hål på direkt. Det var faktiskt, men han är väl Burrets Burr. Men sen så är det ju, det är ju 90-tal. Men alltså, nu är det finns inga Burra mittbackar sen David Luiz då. Nej, men Leicester har ju tagit in en mittback som heter Faes. Ja. Som är belgare. Ja. Vet inte om jag uttalade det rätt. Nej. Han ser ju ut som David Luiz. Ja. Och han är ännu mer fumlig. Alltså, exakt. Han är ju otroligt rörig i sitt försvarsspel. Förlåt, och han har lämnat Leicesters backlinje. Nu sitter han på bänken här. Men de gånger jag sett honom, katta strof. Och jag bara ser David Luiz framför mig. David Luiz kunde ju göra bra matcher också. Ja, hans aggressiva spelstil var ju ibland, tajmade ju tacklingarna och vann boll. Men oftast, men många gånger så spelade man igenom honom. Ja. Och så såg han dum ut när han kom farandes efteråt på hemlöpet och med sitt stora barr. Och tårarna efter 7-1. Hans lägger sig kommer ändå ligga på minus. Ah, ja. Alltså man minns honom som en dumstrut. Ja, även han sätter ju frisparken i kvartsfinalen. Just, Colombia. Ja, sånt jävla mål gör han. Men det minns man ju inte. Fast det gjorde det nu. Men det gör man ju ändå. Nej, men precis. Och man minns ju såhär offensiva grejer. Såhär. Men alltså, du ska ha det där håret om du är lite mer offensiv än mittback. Då tror jag att det är bra för din karriär. Man hade velat, liksom, om en, alltså, vad hette han som du tränar Burnley? Alltså i kompani, om han hade haft det Burret. Mm. Då hade man liksom såhär, ja men då hade man trott på Burret. Ja, han skulle kunna göra jättemycket Burret. Ja. Mm. Någon Burret på höger. Nära Burret. Nej, ska sägas. Så långt ifrån Burret. Ja, jag vann kan. Ja, precis. Snart kommer det. Ja, snart kommer. Kanske växer ut. Men hörni, vad tråkigt att det här inte blev av ändå. Ja, det hade ju varit ett häftigt kändispar, även om man kanske inte trott att det skulle hålla allt för länge då. Om man lyssnar till Blondinbella så känns hon ändå inte som stereotypen till en hela fru kanske. Nej, precis. Hon är ju mycket egen karriär. Ja, lite så. Sen också var hon tydlig med att det var en bra fördom. Du har aldrig varit tillsammans med någon som har tatueringar. Och då säger hon, nej, absolut inte. Oj, vad snyggt. Tatueringar slår hon bort direkt. Och då kommer hon, nej, jag hade ju en kille som tatuerade in mitt namn. Men det var ju något som hon typ inte gillade. Nej. Och så frågar jag ju Emil lite senare, Fellaini hade väl tatueringar? Ja, det hade han. Mm. Ah, som sagt. Dealbreaker. Ja. Det var det du föll på. Han har så stort burr att han måste ha selfie-pinnen när han har FaceTime med Blondinbella.
Och lite perspektiv. Skulle han kunna, han är ju en annars som skulle kunna varit en tatueringsfri spelare. Han känns, alltså, ja. det finns ju väldigt få. Har vi några på rak arm? Ronaldo är väl den? Ronaldo har inte kladdat på kroppen. Va? Mm, det är sinnessjukt, men... Nej, men det har han inte. Nej. Det är ju... Men någonstans också liksom en karaktär med honom. Alltså han, ingen kommer och, ja, renlighetsgrejen här. Att det där känns inte fräscht, tänker han. Mm. Vilka mer har vi på stora nivån? Ja, det är jättetufft. Största nivån. Alltså Modric sitter väl på någon säkert också. Men han känns ju otatuerad. Ja, tycker det gör han. Kul att komma på, vem känns minst tatuerad i hela fotbollsfären? Har Hazard, nu är han slut, är han tatuerad eller? Fan, det har han. Det är han. Mm. Och det är han. Nästan så att det är nacktatuering på honom. Nej. Liksom, inte Ederson. Ja, men skulle kunna vara. Bröderna Ekdal är ju inte tatuerade. Men det pratar inte största nivå där. Men det är bra. Den är bra. Det var inte allt för svårt att lista ut. Hur är det med, nu tänker jag bara på, vad heter han i United, den nya belgaren, eller holländaren? Wout Weghorst. Weghorst. Skulle kunna leta sig in en tatuering, va? Tror inte det? Som rebellgrejer mot hans uppväxt. Ja, kanske så. Att det ändå behöver vara en tatuering där. Jag bara. Tänker liksom övrig social, alltså grupp 1, som vi kallar dem. Pirlo. Och säkert fri, men han är för gammal. Han är också en annan... Nej, det är sant. Idag ska det ju vara en tatuering från start. Det ingår liksom. Men jag tänker liksom... Håkan Mild. Det är ju klart. I samband med läkarundersökningen så smäller man även upp en tatuering. Nej, men jag tänker liksom som, att, som Albin och... Ja, här Ruben Dias. Ja, men alltså... Nej, vad heter det? Rodri. De är lika varandra här. Rodri. Ja. Det tog vi upp här som ett exempel. Men han är ingen... Han är ju kanske bäst i världen på sin roll, men han är ändå ingen stjärna. Det är en spelare som... Han finns inte för mig. Nej. Det rör mig inte. Väldigt svårt att komma in med på livet också. Ja. Jag kom på att Fellaini, jag vet att han är tatuerad. Det stod nämligen en blondinbella på hans ögon. Ja, det är inte otänkbart. Han, kul det hade varit. Ja, verkligen. Och att han tog Lotta Bromés till. Jag heter inte det. Vad där sprack. Stav om det där. En som inte är tatuerad. Vågar jag lova. Det är Thomas Ravelli. Inte, alltså, skulle han kunna ha någon krabba eller någon skit? Om han har det så är det oidentifierbart. Han har tagit det på en plats där man absolut inte kan ta del av det. Man vet inte om det är en fläskfilé eller namnet på hans fru. Nej, precis. Så skulle det kunna vara. Men hörni, han är lite i blåsväder här. Mm. Han har ju blivit av med körkortet. Ja. Den tidiga morgonen råkade köra 101 km i timmen på en 70-väg. Mm. Men han hade en förklaring här till fortkörningen. Till mitt försvar så såg det verkligen ut som en 100-väg och skylten syntes knappt. Plus att det skedde mitt i natten när det inte var någon trafik. Inga mopeder, inga cyklister, fotgängare eller övergångsställen. Mm. Är de ute och skjuter då på natten och plockar av det här då? Mm. Mm. Känner man inte att... Och det är inte att det är kamera? Nej, det tror jag inte, för då blir det inte av med lappen, va? Kan man inte bli av med lappen i kameran? Nu åker vi. Tveksam. Nu åker vi ut och kör. Tveksam. Tveksam om de rycker lapp på det. Och man tycker väl om det mitt i natten. Står det polis ute och skjuter där. Har man inte lite VM94 känslor kvar då? Att man känner att det är lugnt, jag släpper dig den här gången. Det är straffräddning mot Rumänien. Däremot så tycker jag det är kul. Jag vill att Ravelli ska hamna i fler blåsväder. För jag tror han är sämst i Sverige på att hantera ett blåsväder. Ifall det blåser till och riktigt. För han skulle kunna göra, alltså, kunna bli en riktigt kul följetong. Ja. Om han gör bort sig lite. Mm. Han är ju... Näst sämst. Hans bror är sämst. Du där uppe! Du där uppe! Till en polis. Ja, bröderna Ravelli, de... 94-gänget generellt är dåliga på att hantera blåsväder. Ja, det är många av dem. Det känns som att media gullar med dem. Ja. De går inte på dem. Nej, men alltså... Brolin... Det kanske är det, förutom... Förrän nu då? Skulle Brolin ha med blåsväder skulle han inte heller hantera jättebra, tror jag. Nej. Han är en bitsk sida. Mm. Han blir ju sur. Han surar till. Mm. Ja. Även under karriären och nu efteråt känns det som att man... Men det är silkesvantar på där, är det inte det? Eller hur? Ja. Han var ju med, tror jag, i Tutu Balutto. Då fick man inte fråga om... Leeds, nej. Karriär, alltså nej. Det var... Men sen pratade han ju om det i... För TV4 gjorde ju sin egen 94-dokumentär. Just det. Och då pratade han om det. Jag vet att han sparade så att han är mer exklusiv. Mm. Men om han får mer betalt då. Eller sånt där. Ja. Men kanske var det här liksom... Här gick... skiljelinjen. Det är en ny era nu. Nu får man, så att säga, gripa 94-hjältarna för körning. Ja. Cirkelsvankman av. Ja, det är, jag skulle säga att det har gått 30 år. Det har inte riktigt gjort ännu, men någonstans där. Nu skiter vi er. Ja. Men det ska väl komma ett 30-årsjubileum här snart, va? Ja. Någon ytterligare någon vinkel på det. Ja, visst. Bilden är andra sätt. Hur många är spelföra?
Alltså fotbollsförare. Att kunna spela en match, elva man. Oj, det är tufft nu alltså. Blomqvist. Ja, Blomqvist kommer ju vara bäst. Henke Larsson kommer ju vara bra. Limpar kanske skulle kunna spela. Det känns ju lätt i steget. Samma sak där, dålig på att hantera en kris tror jag. Nervig typ. Han sätter Roger Ljung på 10 år. Nej, han har gömt sig. Ja. Han dyker inte upp. Nej. Vi har ju Hedman i kassen. Han är ju bättre form än då. Ja, ja. Vi skulle faktiskt, de kanske håller rätt bra klass. Kan väl fortfarande nicka. Ja. Det är väl Brolin då som har lite uppförsbacke. Schwarz är lite av en viktpendlare. Han gjorde ju en 60 weeks of hell. Och sen så gick han nu tillbaka lite i godbit. Och Tern har ju fortfarande fötterna. Nej, men det skulle nog kunna bli rätt okej, va? Terry Lucic i... Otto Andersson. Men ni har koll på Kent Anderssons seniorresultat, va? Men då? Han var på senior-SM i friidrott. Plockade hem så här 5 guld. Patrik Andersson. Nej, Kenneth Andersson. Kenneth. Ja, det var så. Ja. Men sen drog han... Men han drog väl också hälsenad på avslutet. Han var skadad också. Han var bra för några år sedan. Ja. Nej, men ändå rätt okej uppställning. Men vem vill se den här matchen? Alltså, det är ju riktigt dålig boll. Ja, det är riktigt tråkigt. Det blir ju... Det ska väl vara 7 manna kanske då? Ja men exakt. Åker ner och spelar mot Puyol och gänget. Eller heter han? Ikeas-gubbar. Någon youtuber som skadar och en bild. Hemskt. Men fan, min blir utbuad också. Alltså, jag är göteborgare och åker ner och buar ut honom. Han är otatuerad, ut härifrån. Men Roger Ljung då, som man inte har tänkt på, som man inte har sett till på 10 år. Mm. Inte hans familj har sett honom ens. Nej. Han sitter liksom på någon stubbe någonstans. Han skulle också kunna, liksom, det skulle kunna liksom dyka upp någon typ av nyheter. Han liksom är klar för den nya säsongen av... Alltså, alltså jag menar större. Alltså, vad heter de här krigarna? Fantasy-serier, fan, dålig story nu när jag har namnet på det. Avengers? Nej, jag kan ju inte ta här skit. Säg något liknande då, så styr vi ihop det. Men typ en fantasy-serie som är så stor. Ja, där tappar du mig, för det är sånt där följer jag inte. Han skulle kunna, som norrmannen var med i Beck. Ja, Game of Thrones. Ja. Han skulle kunna dyka upp så här, som The Beast from the North. Han har suttit alltså var liksom... Stor, lika bred som en laggårdsvägg och dyka upp där och bara vara klar för den serien och sen så går han sätta sig på stubben igen. Verkligen. Och inte ingen som skulle bry sig om honom. Men han har den liksom aura att han kan dyka upp i den typ stora ställen och sen bara Han måste dyka upp någon gång känner man och prata. Alltså det är ju ändå en... Det finns en myt att han aldrig svarar telefon ju. Ja. Men sen så testade ju de live typ i Offside och ringde honom och han bara åga. Ja. Klickade han sen eller? Nej, han svarade ju. Ja. Det var bra. Sitta här. Alltså han var bara så här helt vanlig. Men tycker vi som nation, så fort vi träffar en man över 40, ska vi alltid fråga sig, är du Roger Ljung? Alltså det ska vara alltid första frågan. Ja. För om man hittar honom, det är så här Big Six, eller vad heter det, Big Five. Det är något för Filip och Fredrik. Åka runt och leta rätt på Roger Ljung. Roger Ljung på 6 steg. Ja. Ja, det är Haikubet. Vi får ta någon annan. Roland Nilsson. Han har också gått lite under jorden. Ja. Han var ju... Efter IFK Göteborg, eller? Typ. Ja, men typ. Vem sa ni? Roland Nilsson. Ja, just det. Han var ju ändå... Han vann väl guld med MFF? Ja, men det var han ju. Absolut. Han var kanske 10 guld. Sen blev han ju klar. Alltså han gick ju... FCK. FCK, alltså en otrolig tränarkarriär egentligen. Det blev inte bra, Harry. Och sen uppehåll. Ursätt har han ju varit också. Tavun tror jag var också ju som tränare. Just det. Spelande tränare. Mm. Ja, det var han också. Världens sista. Han. Åh, han. Vad synd att inte det lever kvar. Alltså. Det finns ju verkligen uppehåll det kan liksom... att göra på det. Ja, verkligen. Verkligen. Han personifierar liksom 80-tals snyggheten på något vis. Den här brännan och liksom... Hålet. Men honom, K-Mark kommer ju vara med i matchen också. Han kan göra det bra. Men man ser på bilder från VM 94 då slås jag av hur dåliga vissa är. Och Roland Nilsson är en sån. Han är så tafflig ut. Jag tycker han har ett dåligt tillslag. Det där har du förbättrat. Ja. Men jag vill ju hävda det att du skickar in en av dagens ytterbackar i det där laget. Då blir det åka av. Nu, kipan. Om vi har med oss Roger Ljung. Dagens första gäst. Roger Ljung. Vi kopplar på våra hörlurar då. Och för er som missade gårdagen, vi har redan sagt det här i inledningen, men det är väl alltid några som droppar in under programmets gång här då. Men vi gjorde ju en efterlysning som nu har gett frukt då, tämligen omgående då. För det spelades ju då Division 5 fotboll, Norra Skåne heter serien. Mm. Ja, det ligger ju ligger där. Så det är rimligt. Spelar då, de mötte Kopparmöllan. Och vad som hände då var ju att då IFs målvakt Marcus Werner Ryprecht dundrade in en helt sanslös frispark. Vi har redan tagit del av den. Vi får visa upp den alldeles strax igen då, tänker jag.
Och det tog såklart inte lång tid innan lagets tränare hörde av sig då med Marcus kontaktuppgifter. Och nu har vi honom med oss, så vi säger god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Marcus. Hör god oss? Morgon. God morgon på dig. Du, vilken grej ändå. Vi har tagit del av frisparken här alldeles nyligen. Första frågan blir ju, är det första gången du dundrar in en sån där? Det vill jag nu säga. I alla fall som jag utomhus. Hur många har du tagit innan den satt? Inga som målvakt. Aha. Och hur kommer det sig att du klev fram? Vi brukar skoja om det. För att jag har ett ganska bra tillslag. Ja, så är det bara sådär. Vi testar. Men du är renodlad målvakt. Eller är du ute och spelar ibland? För det, så kan det ju vara på Division 5-nivå. Att man tar sig an andra roller också. Från grunden är jag målvakt. Men ja, jag väl hade väl ett sabbatsår som utspelare förra året. Ja. Varför gick du upp och tog den här? Det känns ju väldigt riskabelt om man aldrig gjort, om man aldrig gjort mål förut som målvakt. Tog det 7-0? Nej, det var som sagt. Nej, stod 4-0. Ja. Men när vi sa redan innan matchen så stod det 3-0 så kommer jag att testa. Ja. Mm. Och det är ju det är årets mål, vill vi hävda här från Fotbollsmorgon. Du måste vara rätt glad också att någon stod med kameran. Ja, det är väl tur att vi har sån, vad kallar man det, VO-kamera som spelar upp. Ja, exakt. Ja, just det. Ja, ni har en sån. Mm. Ja, men vad bra. Så du visste då den fina kvaliteten. Just det. Exakt. Och då visste du att den där kommer att, det här kommer bli ett viralt klipp. Ja, kanske inte viralt, men det skulle bli ett klipp i alla fall som skulle spridas, tänkte jag. Hur har ditt liv förändrats sen det här hände? Ingenting, det var kompisar som hånar en för att man la ut det. Ja, du har lagt ut det då. Du hånas för det. Man måste få lägga ut ett sånt mål. Byta kompisar. Det förstår jag. Alltså. Men vad händer framöver nu då? Kliver du fram på varenda frispark? Alltså man alltid när Chilavert sysslar med sånt där så tänkte man ju, vad händer nu när han skickar dig i muren och omställningen kommer? Då kommer det ju se väldigt dum ut. Kommer du fortsätta kliva fram eller känner du att du stannar kvar vid ditt egna mål? Nej, jag kommer nog gå fram, men sen får vi ju se vad resterande trupp och tränare. Ja, men det finns väl ingen i närheten som kan bomba in en sån där frispark? Nej, jag tror inte det i sig på det sättet. Du förde ju som ett fotbollsproffs redan. Gjorde du det innan frisparken eller är det en konsekvens av att du har blivit stjärna nu efter den här träffen? Nej, det har nog alltid varit min stil i sig. Ja. Jag känner ju att så här, när jag såg målet att det är lite slöseri i Division 5 att ha någon med den foten så långt bak i planen. Mm. Ska du inte kliva upp här nu då och kanske bli någon form av spelfördelare eller i alla fall en mittback då där man får nyttja dina fötter? Nej, jag tror inte riktigt min grej. Jag testade som sagt ett år förra året, men nej, jag ska nog stanna i målet. Premiärseger med 5-0. Du klev fram då vid ställningen 4-0. Vad är det för förväntningar på Rå IF den här säsongen? Utifrån vårt perspektiv är det väl att vi ska komma tillbaka för att vi har trillat ner från förra året. Ja. Men nej, vi har väl lite för bra lag för Division 5 om vi säger så. Och det är ju så, ja, för ni har ju också en otrolig historia. Ni har ju faktiskt spelat i Allsvenskan. Stämmer. Det är ju en bit dit, men det var väldigt länge sedan då. Och säsongen 48 så vann ju Rå IF Svenska Cupen när man besegrade BK Kenty. Det är ett klassiskt lag. Mm. Linköping, va? Ja, precis. Med hela 6-0 och 1950 då slutade man tvåa i Allsvenskan. Så det finns ju en historia. Hur stort intresse skulle du säga att det är runt klubben? Jag vill påstå att det är ganska stort. Framförallt som sagt här nere i Helsingborg med det. Ja. Hur kommer det sig att Henke Larsson spelade en match i Rå 2012? Vad var det om? Jag för mig att han var kompis med en av tränarna eller om det var assisterande. Ja, okej, det var ingen större... Vad har du på den ungerska demontränaren Kalman Konrad som tränade laget på 50-talet och sen tränade Bayern München? Oj, oj, oj. Jävlar. Jag läser på här samtidigt. Det har du hört om honom? Nej. Nej, det är ändå Vad har du för spelarbakgrund då? Hur högt upp har du spelat? Är det Division 4 med Rå då eller tidigare? Nej, det är väl Division 2 som högst. Ja, okej. Okay. Jag hittar på Eskils minne. Ja, men då så. Eskils minne har vi. Har vi koll på? Dyka upp i Svenska Cupen. Slog väl ut HIF för 2-3 år sedan, va? I cupen, va? Jag tror de hade väl 2 raka år de gjorde. Ja, 2 raka år var det, precis, just det. Precis, klassiskt lag.
Ja, men det är jäkligt kul, Marcus. Och vi får väl återkomma när du kliver upp och skickar in nästa kasse då. På frispark. Alternativt då, att det blir en omställning och att du åker på den i baken. Lägg upp det också, det är sympatiskt. Det klippet måste du lägga upp också, om det sker. När du drar en sorkdödare i muren och så kommer omställningen. Men jag har en fråga då. Om det står 1-1 i nästa match och ni får en frispark i 84 minuten. Ja. Kommer du kliva upp då med det här i ryggen med det självförtroendet du har fått efter målet? Jag hade nöjt att chansen, Det tycker jag du borde få. Och ska ta, framförallt. Bra, Marcus. Jättekul att du ville vara med denna torsdagsmorgon. Och lycka till nu under säsongen, så hoppas vi på minst en kasse till då. Tack själv. Ha det så bra. Ha det bra. Ha det gott. Hej. Hej. Det står väl det här. Vi vet ju vad du gjorde med Kjell Avär. Ja. Spottar Roberto Carlos i ansiktet. Just det. Ja. Undrar vem som är Division 5 som Roberto Carlos. Ja, det blev ju hybris där. Ja. Och Kjell Avär. Hur många frisbackar hängde han? Det var ju många, tror jag. Var det? Ja, det kanske var det, men det var ju oftast i den egen. Han var ju, rätta mig om jag fel, vi kan väl skicka upp hans Wikipedia också, men var Kjell Avär någon gång i Europa och spela? Nej, jag vet jag faktiskt inte, men det var nog mest i Paraguay han gjorde mycket mål. Men alltså, det är en frispark är en frispark. Så är det. Alltså, det är ju ändå så. Men det är lite av ett partytrick mer än vad det är en taktiskt smart. Som du säger, det är ju fel att han är målvakt. Hur dålig är han som spelfördelare? Alltså, Kjell Avär. Om man är så där bra på frisparkar och inte kan utnyttja det någon annanstans på plan. Men sen också Kjell Avär, han var lite före sin tid också med de här fötterna. Idag pratar ju alla lite, det har nästan blivit inflation i det, att man ska ha en målvakt med bra fötter. Och på den tiden kändes det som att det inte var lika viktigt. Då var det bara att rädda bollar. Men Kjell Avär, om man har det tillslaget, var ju väldigt bra på fötterna. Han var ju i 79 matcher i Zaragoza där. Strasbourg. Och Strasbourg vann också. Ja, okay. Men då hade han lite... En liten... Man gjorde alltså 36 mål i med 91 och 2000 i Vélez Sarsfield, som säkert är då och någonting där. Så han har gjort liksom ändå 40, 41, 42, 44 mål under sin karriär som målvakt. Det är 8 i landslaget. Det är bra. Det är över 50 mål som målvakt. Ja. Det ändå. Då tog han straffarna då? Nej, det var bara frisparkar, va? Det vet jag inte hur det ser. Tror straffar också. Ja, det måste han ha gjort. Annars är det för många. Men då är det få. Hur många, alltså en bra klubb får väl ändå en del straffar på ett år? Men du vet ju, det här är ju chanser vi bara. Han kan ju inte. Det kan inte jag vill minnas att jag sett straff. Men det kanske inte var i varje klubb heller han fick ta straff. Nej, så är det ju verkligen. Så är det kanske, där är liksom Vélez kanske han fick göra det. Återigen, den här löpningen upp, bränna, hem. Alltså, det finns en del frågor. Sen ser man ju väldigt sällan att det blir mål i tom kasse. Många gånger de sticker upp på hörna i slutskedet. Och det blir ju sällan någon mål. Ja, men det har jag tänkt på. Kan man inte göra lite oftare? Alltså i pochering. Att ta upp en målvakt. Är det så ofta eller blir det en omställning som gör... I synnerhet om du har en målvakt som är bra på skallen. Vissa, alla målvakter känns ju långa. Men alla har ju inte det i sig att kunna stånga in en hörna. Men är du vass på det? Alltså att skicka upp ett Courtois. Det är ju bara att ha en snabb bak också. Ja. Återigen, det ska mycket till. Och i synnerhet om du är spelförande och känner dig stark. Men det är, återigen, finns mycket att förlora. Jag har två top of mind mål i öppen kasse. Och det är ju dels Son mot Tyskland 18. Just det. Och sen nu vem nu som var sist på bollen, men Arsenal. Ja. Var det efter nyår eller? Aston Villa, va? Ja. Martinelli. Precis, Martinelli är som är sist, ja. Men annars som du säger, det händer ju så himla sällan. Att det typ är värt att, alltså om du behöver kvittering med en kvart kvar. Ja. Men den typen av taktisk... Ser man det hända, då ska ju det laget som försvarar verkligen skicka upp gubbar vid mitten. Vi är redo här nu när ni åker. Ja, men precis. Det är väl det. Då kanske man ångrar sig. Ja. Jag tror inte vi har knäckt koden för någon ny taktisk liksom. Nej, precis. Vi lär inte få se det. Igår spelades det Champions League-fotboll. Ja. Robin, du var besviken. De här fyra matcherna, sett till hur pirrig jag var innan. Och vad vi har för utgångsläger i de andra i nästa omgång. Så måste jag säga att jag är besviken. Alltså det är inte liksom matchunderhållningsvärdet, men liksom vad man får en två veckor. Och så att de ligger samtidigt som jag klagade på förut också, att man kan heller inte se någon match med 100%. Nej, precis. Jag vet inte. Det var också så jävla härliga åttondelar och sånt där. Nej, men det var mycket tråkigare än vad jag... Ja, jag tycker det var tråkigt med första matchen City-Bayern, för den returen, det kan alltid ske mirakel och det vore väl häftigt om det gör det, men man ser ju inte den matchen leva i en retur. Vilket är tråkigt. För men ingen möte är det kul. Men det var ju en otroligt häftig match. Ja. Alltså, Citys höjd när de får träff på den är ju enastående.
Men jag hade gärna velat se en holmgång i den andra. Alltså 2-1 då. 2-0 hade känts också som att det... Men nu är det 3-0. Och det fan, Nagelsmann sitter och myser nu alltså. Vad sa du? Nagelsmann sitter och myser nu. Ja. Och även skönt för Potter någonstans i det här att Chelsea fortsätter att vara... ja, men de är ju sämre. Sen är det ju med den matchen... Det var ju, det fanns ju lägen för Chelsea i inledningen av den här matchen att ställa om. Courtois gör ju en superräddning då. Ja, men precis. Och det är ju problemet med Chelsea är ju att nej, men när man ser det där laget ställa upp med Kovacic, Kanté och Enzo Fernandes på centralt mittfält, det är ju ruskigt bra. Är det något lag som ska kunna stå upp mot Reals enastående mittfält så är det ju det. Sen är inte de särskilt samspelta av Kanté. Det var ju otrolig information som Gustav Dahlin kom med i studion att Kantés fyra senaste matcher i Chelsea har han haft fyra olika tränare. Wow, ja, det är, nu har jag varit skadad och sådär. Ja. Det är ju, det är väl Tuchel, Potter och så den här Bruno då som var inne interim och nu Frankie. Men det är kul att se honom spela fotboll igen. Oh. Man mår så bra av att se honom. Vet du vad jag i rådande läge våra lag ska spela derby mitt och Niklas här till helgen. Är det någon spelare jag skulle få kalla in till det derbyt på söndag? Så är det en Golo Kanté. Alltså någon som kliver in och checkar upp ett mittfält för det och han kan ju verkligen så här smälla på och sen driva fram. Så att han bidrar ju även med en underskattad offensiv spelare också. Ja, det är han ju verkligen. Alltså det är inte så att han gör jättemycket poäng. Men han ofta den här släpper ut den till någon som sen slår in assisten. Han är enda sexan i världen som gör den typen av... kanske Benazer är också ganska bra på det. Ja. I Milan ju. Men det är inte samma nivå såklart. Nej. Men den matchen var ju fin tycker jag. Då, dock, Milan. Ja, och den lever ju. Ja. Och Osimhen ska väl vara tillbaka i en retur. Han, men de tappar, alltså, det är, alltså jag tror att Milan grejer där. För att de tappar ju både Minjä då som avstängd. Och Anguissa då avstängd obviously också. Och skulle Osimhen inte komma tillbaka? Alltså, då är, nej, det är inget bra. Man ser ju verkligen. Han skulle ju vara tillbaka igår då, men det är ju som alltid med den där typen av skador. Mm. Det kan ta längre tid. Men har han hittat masken än eller? De är borta efter... landskamperna. Glömde ju masken i Nigeria. Du kan inte läsa en. Ja, men de är ju väldigt custom made just. Men man gör ändå, om man har en, då gjuter du ju en form efter hans huvud. Ja. Det är ju kundra. Ja. Ja, det har där ska du, den där ska väl börja säljas, tycker man, i butiker. Alltså, hela... Men det är ju så intressant vad liksom Champions League gör med klubbar och historia, tycker jag. Med liksom att man ser ett Napoli som är, de flyger och de går ut, ur startblocken kommer de och flyger. Mm. Och det liksom, när det blir rörigt i en match så är Napoli liksom väldigt bra. Mm. Men så fort liksom det är ett matchen sätter sig och det är Champions League kvartsfinal, det är San Siro. Då finns det liksom en, även fast det är 10 år sedan Milan spelade i stor matchlugn. Så finns det bara ett lugn. Ja. Bara, så här hanterar vi det här. Och så har man Menjan också i mål. Alltså, det är lugnet. För bästa, där snackar vi, alltså vilken trygghet han är. Alltså, det, jag blev, jag tänkte nog, han är nog topp 3 i världen. Just nu i alla fall. Nej, otroligt. Han är för jävla fin. Ja. Men häftigt med Champions League kvällar på San Siro, och det enda som är deppigt här nu, Myggan som har kommit in i studion, det är ju att Milan kommer vinna och Zlatan får stå uppe på läktaren. Ja. Konstigt fortfarande. Ja. Alltså det vore så mäktigt om de går till final och han inte får spela. Nej. Har han spelat semi? Ja, det har han gjort. Ja, han gjort. Ja, men det var väl det där året med Inter, va? Exakt. Barca Inter. Ja. Nej, inte sen gick och vann. Säkert någon förbannelse. Nej, kanske är det, men ända kanske i och för sig. Ja, jag tänkte leda också med Koulibaly igår. Han... har ju inte haft någon jättelyckad Chelsea-karriär. Kom i somras. Nu gick han ju sönder. Drog baksidan i något hemåtlöp där. Och sen ser han vad som händer i Napoli. Han måste ju ändå ha tagit till sig den klubben. Han var ju där väldigt många säsonger. Och var väldigt viktig. Mycket cash kanske. Ja, såklart. Alltså, när jag kollar på kontot så är han väl nöjd ändå. Men ändå. Att, nej, att, om Napoli, det går de att ta upp den här nu då. Nu är de ju underläge då. Men... Det var där du kämpat i, vadå, 5 år? Ja, nu är det 20 år. 20 poäng. Ledning. Så. Ja. Jag, med honom och med alltså, hela den stommen som lämnade den här, så tänker jag bara, ja det var ju tack vare att ni drog som det är. Ja. Ja. Han borde inte ha självkritik, han borde inte säga, synd att jag missar det här, det är tack vare dig som du missar det här. Ja, fast, ja exakt. Det är kanske mer Mertens Insigne som var de... Absolut. Det som du, ja, exakt. Men svårt att ha den självinsikten dock. Ja. Men fin tanke. På den frågan, nej, men det är ju för att jag drog. Jag är ju dum i huvudet. Skaffa ett burr. Jag är konstaterad. Alltså. Ruskigt ovanligt av sin självinsikt. Ja. Men fint. Ja, i synnerhet bland fotbollsspelare. Ja. Han driver tesen att
Napoli hade haft en delning på 40 poäng. Om han hade varit kvar och Champions League-titeln snart hemma. Myggen, vad säger du om gårdagens matcher? Lite trist, va? Ja, var det så? Mm. Real full kontroll ändå. Ja. Man tycker ändå, båda de lagen ställde ju om lite mot, på varandra. Alltså, det var omställningsspel fram och tillbaka. Mm. Men Real Madrid är något spetsigare. alltså, jämför Vinicius och Benzema mot Joao Felix och Sterling. Två som inte kan göra mål. Nej. Och två som är typ bara det spetsigaste som finns. Ja. Man är så lugn i Chelsea nu. De gör lite, alltså, det blir inte mål. Nej. Hur friare man är. Och det är... Så har man följt Raheem Sterling i hans karriär, då vet man att det är ju en spelare som aldrig kan få in bollen. Nej, det är tufft. Nej, när han får in bollen, det är ju bara en slump. Ja, alltså. Men det är som, han vet inte att bollen kom. Jag tycker han påminner så mycket om Fredrik Ljungberg, hur han avslutar. Ja, alltså, såhär, jävla dålig på att skjuta han bollen. Kan skjuta. Det är tråkigt grej med fotboll, fotbollsspelare inte kunna skjuta en boll. Och det är så märkligt. Är undligt, alltså. Vi kollar på den här Marcus Werner då, i Rå. Han har ju bättre tillslag än Raheem Sterling. Ja, egentligen. Eller hur? Ja. Men det måste vara kunna vara en träningssak. Tillslag. Alltså, om man har ett fotbollstalang så måste ett tillslag kunna... När han kom fram i Liverpool var ju inte 15-16. Då trodde man att han var så liten. Han gjorde ju 5 mål i U18 och kom så här YouTube-klipp hela tiden. Först året innan han kom upp. Men det var ju strumpruddare varje gång. Och tänkte man, han var ju så liten. Men först var han var liten. Han var minst på plan. Och han var 15 år gammal. Så man kände, det blir jättebra om 2-3 år. Sen var det liksom, det där är precis samma löpning. Man hade ju samma känsla, ska säga jag i alla fall, samma känsla med Vinicius Junior. Att han heller inte kunde göra mål. Tänkte man när han kom fram och bara, det här kommer aldrig bli någonting. Det kommer vara liksom en sån här... Men nu är det Rodri för mig. Liksom, jag bara flyttar över det till nästa. Liksom. Men frågar jag på Vinicius där. För jag sa det nog i höstas. Så här, för mig, min hjärna liksom, den tar inte in att Vinicius är en av världens bästa fotbollsspelare. Lite mer för varje han gör. Men jag tror aldrig att jag kommer köpa att han liksom, där, ska vara i fotbollens... Liksom, vad heter det, vaxmuseum. Det känns fortfarande som att säga, men han är väl... Man känns ju en spelare som behöver liksom ett Real Madrid med liksom en Champions League-buckla i sikte och liksom Modric, Benzema sugna runt om sig för att bli bra. Han kan ju inte driva upp. Han skulle inte kunna liksom spela i Cadiz och liksom vara överlägsen. Nej, kanske det. Alltså, och jag motsätter mig inte att han är så bra. Det är bara någonting med hans karriär och aura. Och liksom, det dyker inte upp några så tydliga drömmar. Alltså, jag vet inte. Men tror du inte Antoni skulle vara lika bra i Nej. Han skulle vara bättre. Bra, det där tycker jag. Fråga bara. Han skulle ju vara bättre i Real än vad i Manchester United. Mm. Definitivt. Men nej. Det är inte närheten av... Alltså Vinicius, jag gillar med honom. Han är så jäkla direkt i sin spelstil. Alltså, när han går på bollen, då ska han ha mål. Alltså. Det är inte som Neymar som vill bjuda på show och väntar in motståndare. Ja, där åkte du på en tunnel. Så nu sätter man någon annan i läge. Men stabbheten också är skitkul att kolla på. Ja, men och han har ju en uppgift. Det är antingen att göra mål själv eller hitta Benzema. Ja, det är de två uppgifterna. Dragen han har. Men det pratas ju väldigt lite om honom. Alltså, vi pratar ju aldrig om honom. Alltså, någonsin. Nej. Går barn med Vinny junior tröjor? Gör de det? De har ju letat lite efter den där stjärnan efter att Ronaldo drog. Och nu tror jag att någonstans att han är där. Och... Säkerligen. Men på tal om utveckling och Ronaldo, gamla Ronaldo. Så är en aktion igår från Milan Napoli. När Rafa Leao sätter fart. Ja, herregud vilken bara kraft. Urkraft han är. Alltså. Det var som man på FIFA tyckte i snabbhet. Ja, verkligen. Han sliter sig loss på något vis. Som bara kliver. Nej, det där är så häftigt. Han borde spela i Premier League. Ja, men tänk om han hade haft det. Gör han väl. Ja, det gör han. Hade inte han varit lika bra då? Om han spelade i Real. Oh, kanske. Nej, men jag tror att han kan bli. Jag tror att han har den höjden. Han kommer vara en av de världens bästa om några år. Om inte han bara blir nonchalant och det har han ju vissa tendenser så att säga. Så. Han är ju så usel mot typ Udinese när de förlorar nu för några veckor sedan. Det var en av de här spelarna. Jag ser ju för lite av Leao, vilket jag tycker är tråkigt då, för jag ser storheten i honom varje gång jag ser honom. Men då såg jag fram emot VM. Ja. Nu ska vi få se Leao i VM, men det var ju pannkaka. Nej, det var ju pannkaka deluxe. Alltså. Ja. Men du, något som inte är pannkaka, det är när man spelar med myggan. Nej, och nu ska vi prata stryktips. Ja. Nu är det dags igen till helgen och det är torsdag och då börjar vi ladda upp. Det gör vi. Och vi har väl en skiss. Skiss finns. Det finns. Det är ingen snack om det. Men det här är något annat. Förra veckan. Ja, jag tänkte säga det här. Det är också en, hur gick det för oss? Det vet jag inte. Inte så bra tror jag. Nej. Onsdagen är tidig lämning. Just det. Jag glömde bort det med flit. Den skissraden. Just det. Den blir mörkt. Ja.
Men andelarna var väl 10 något. Så att, ja. Men det var ju en jättekul omgång med alla de här matcherna och sena avsparkningarna i, jag vet inte om någon såg ni PSG. Ja, jag, nej, vi pratade om den här tidigt för att var där. Niklas var ju där nere, men han var inte på plats. Nej, men nej, utanför. Nej. Stökigt, stökiga fans. Ja, det var ju det. Din mamma och cancer och det var riktigt. Ja, han är ju Nis, PSG-killen är ju gammal Nis-tränare. Ja. Hans 83-åriga morsa är tillfrisknad från cancer. Ja. Då bjöd de på, så sjöng ramsor om det hela matchen. Man var det... Gav inte upp, liksom. Och banderoller om... Ja, det var så jäkla... Ja, det är ny nivå. Ja, det var stök då. I Nisse också, förstod jag, innan. Ja, okej. Så att jag hade kul varit där oavsett. In i grabben. Vi måste bara kolla lite till. Ja, mysigt. Ladda upp i derbyn på lördag, eller söndag. Liksom. Ja, nej, men de vann 2-0, fair and square. Men Nisse hade typ 2,3 XG. Det var en spännande match. Hade Nisse vunnit så var ju utdelningen mycket större. Så det var kul. Det är kul med sen avspark, kött avspark. Men nu, Myggan, nu har du ju tappat fattningen totalt här. Vad är det som händer i match 1 här? Ja, nej, det där är inte. Det är inte du. Det är upp... Och match 9, så tar jag på också. Det här är bara... Det är också fel, den är kryss 2. Ja. Okej, okay. det är en felaktig skiss. Ja, men jag har ju skissen. Jag sa ju förra veckan. Inga problem. Jag sa ju förra veckan att slösa inga garderingar. Alltså, City ska man bara spika mot Southampton. Och jag säger samma sak här mot Leicester. Ja. Leicester har inget hämtat där. Inskickad skiss har en etta, kryss 2 i match nummer 2. Det är tvärtom kanske. Ja, men den det kan nog vara det. Bra. Sen stämmer det på ett kryss. Och det är inga tecken på match 1. Nej, inte en match. Och sen är det Southampton Crystal Palace, tror jag att det är kryss 2 i. Okej. Okay. Helgardering Wolves Brentford. Bra. Fan, det blir superbra TV där. Ja. Nej, men det, så här ska ni inte göra då. Så ska ni se framför er. Så här ska ni inte göra. Jag ska spela den här. Ja, jag ska där är pengar kan säga. Jag ska ta bild på den här. Rygg. Nej, men rygga på. Den där ni är med sett i såna här sjuka spel. Ja, jag säger det här är ju mardrömmen. Det är 4 miljarder kronor. Ja. köpa trist åt i morsan, hon vinner en miljon. Jag ska också spela 5-0 till Bayern i derbyt. Ja, det kommer vi sitta. Det var ingen, där sticker du inte ut hakan direkt. Ja, det är en 5-0 i höst. Rygga ner mig på 5-0. Ja. Det är en dum fråga då, men hörde ni stryktipset pratet i Robinson? Nej. Fabian hävdade då att han har fått 13 rätt. Ja, 0 kronor. Nej. Det går inte. Det känns som att det är scam. Ja. Då fick alla, jag var inte ens då. Jag tror att stryket lider av... Dåligt spel. Jag tror att stryket lider av att man kan ha 13 rätt i match minut 70. Ah. Och så lirar du sällan. Så känns som du hade 13 rätt. Ah. Och så fick du 11. Och så var det 0 kronor. Och så säger du till din omgivning, jag hade 13 rätt igår. Ja, det var 0 kronor. Helt otroligt. Sitt och göra det framför kamerorna. Nej, Fabian, men där går vi inte på. Alltså. Fabian... Ja, det är en annan historia. Skrytgrej. Ah, det var inte första gången. Alltså. Nej, verkligen. Det är så svagt. Ram av tungan. Ja. Jag kan inte släppa hans... Oj, kolla. Där kom den. Där har vi den riktiga raden. Här är den så. Ja, jättebra. Och jag gillar ju match 2 här. Jag är nästan inne på att man kan spik 2. Ja, jag vet. Brighton. Jag vet. Jag håller med. Chelsea tror ju att de lever i returen. Och det är bra att de tror det, för det gör de inte. De kommer ju förlora även returen. Men de kommer att lufta spelare här. Ja, det blir ju Franks grabbar. Det är ju riktigt sopigt gäng som lirar då. Precis. Då blir det ju hela och Brighton derby. Som var bättre mot Spurs. På stryket, alltså alla som satt kryss 2 på Brighton rånade i den fighten. Om men jag nu satt på mycket kryss 2 och livespel på Brighton, det var ju så klart. Ja. 5 gånger pengarna när de låg under 1-0. Då lassar man ju hela plånboken hade. Det här kommer ju vändas. Ja, men, när ska vi prata mer om. Ja, verkligen. Vi behöver typ alkohol. Tottenham vinner mot Bompan. Det är alltså här är lite samma sak. Alltså, jag har mer tecken så ska du krita på där. Ja. Men här är ju en 3, det är 7,5 och jag tycker inte satsa på Tottenham. Nej. Så får det vara. Sen tror jag Crystal Palace, Roy-effekten. Ja, lite så här. Jag vill nog vänta till lördag egentligen här. Men just nu känns det kryss 2. Ja. Men det är fortfarande Crystal Palace man ska ha det i beaktning. Ja. Det är ingen man vill hålla handen. Nej. Så jag vet inte, match nummer 6, vad säger du? Match nummer 6, jag gillar den att du hela den. Wolves som fick lite energi igen, det behövde de efter vinsten mot Chelsea. Ja. Och Brentford, ingen aning. Är ja. Nej, de är riktigt... De och Fulham känns jag väldigt svåra just nu att bedöma. Det är väl bra att få med alla tecken där. Ja, precis så. Så att, ganska mycket slöseri här uppe idag. Mm. Lite tvärt emot hur jag brukar tänka. Men sen där nere så börjar det dra ihop sig nu. Och här ska man verkligen tänka efter. Match nummer 9 till exempel. Rotterdam måste vinna. Luton behöver också vinna.
Villa med ettan någonstans i något system. QPR vände 2-0 underläge, 2-2 äntligen för nya tränaren. Är det någon effekt på det? Tveksamt. Coventry går in. 4-1 senast. Ja, det går inte bra så. Så det är också ytterst tveksamt. West Bromwich också rätt bra form, möter starkt Stoke. Så att, men det finns mycket att tänka på. Jag släpper upp mina andelar i eftermiddag. Ja, och då kommer nog en bättre uttänkt. Ja. Så vi kan ändra sig lite grann. Men vi kör på den här raden nu så har du lite att tänka på. Och rygga dig och några andra då, borta hos dob.ban/oddset då. Och vi har ju, där har du ju bomben också. Eller precis hur? Så, ikväll. Som du lanserade igår men som spelas ikväll. Precis ikväll, ja visst. Den kan man, den ligger uppe, kan man rygga på. Ja. QR-kod har vi väl här någonstans också för att ta del av olika spel som vi från Dobbe och Fotbollsmorgon levererar. Det är ju som så att Stryktipset och Oddset är ju en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. 18 år är åldersgränsen och upplever ni problem med ett spelande så finns stödlinjen.se till hands. Tack för det, Mygga, men du sitter väl kvar? Ja, visst. Ja, det är mysigt när Myggan är med oss. Och vi gör som så att vi tar en kort paus. Och när vi är tillbaka, då ringer vi upp Djurgårdens målvakt Jakob Widell Zetterström. The British Classic. Three alternatives. One. Chris. Two. Maybe even a halvgardering. Ja, men det var en bra trailerröst. Stryktipset lördagar 16:00. Nej, men det fanns ju inte mycket att se från Gnagets håll. Så att det är Norrköping som man inte trodde mycket av i början av säsongen heller. Att, vem? Det är ett bångestmöte från båda någonstans. Mm. Ja, men det här slutar väl 1-1 eller 0-0. Ingen är nöjda och båda står någonstans. Så att, vad fan ska hända? Men det kändes som att allting funkade för Peking istället. Och sen då helt raka motsatsen. Mm. Så det är ingenting som jag kände igen riktigt i AIK-spel heller. Så, men vad... Vart är ledarna, vart är spelarna, var någonting som visar någonting, sparkar ner någon eller gör någonting, bara tända till. Så här, fan, nu har vi 30 000 pers här, får vi igång dem? Nej, men då kanske vi får igång oss också, men det var inget sånt publikteori för sådana små saker heller. Nej, och vi har ju suttit i den här situationen förut. Jag menar, det är inte första gången AIK förlorar en premiär, det ser piss ut. Det har ju hänt, alltså, det är mer och regler än undantag. Alltså, där kan man torska. Det är en nykomling upp. Det är en sån så tung match. Så det är en sån match som är svår att vinna. Så här, ja, det var den. Nu går vi in till den riktiga premiär. Och sen kommer man hem och sen är man AIK, man är tunga, man är lite fula och jävliga. Och sen tar man 1-0 och bara stänger ner skiten. Mm. Och sen, återigen scenariot som det ser ut med den matchen som kommer på söndag. Där har vi också hamnat förut. Piss, premiär. Man grisar till sig en 1-0 i omgång 2 och sen går man in och sen vinner det derby. Det har också hänt hur många gånger som helst. Men ja, det här... Jag försöker hitta en halvlek som är så dålig av AIK som jag har sett. Och jag vet inte... Jag landar typ i 2010, det året senast jag såg AIK var så här jävla klappkassa. Alltså. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Då är vi tillbaka i Fotbollsmorgon. Jag heter Jesper Hoffman. Niklas Niemi kommer alldeles strax in till studion. Vi har Robin Berglund och så har vi Myggan med oss. Stark som vanligt. Ja, torsdag. Mm. Torsdag, ja. Nu börjar helgen, eller hur? Nu ska vi träffa en favorit som jag tycker synd om. Ja, bra. Ditt Djurgårdshjärta är ledset. Ja, men det där jag tänkte ju så inför säsongen att de får inte få en målvakt på målvakten. De får inte få en skada på målvakten i år. Nej. I fjol hade de ju ändå Vasutin, som var ju väldigt högklass. Det är min rys. Det får vi ju se. Vi får väl höra med Jakob då vad som finns där bakom. Han gjorde ett bra inhopp här, André Picornell. Ja, verkligen. Så otroligt. Men får vi se om han håller. Det är en sak att hoppa in i en match mot Sirius. Sen ska det ju spelas derby och annat då. Ja, verkligen. Under våren. Vi gör som så då att vi kopplar in hörlurarna. Och vi ska ju som alltid presentera vår gäst. De flesta har nog ganska god koll på listat honom ut vid det här läget. Han har ju varit med i Quizaleta. Där trålade han ju dit er. Ja. Jag lyckades slå honom, men jag slår ju honom inte i fantasy. Där ligger ju hans lag FC Jake och Kortja före. Men framförallt då så är han ju målvakt i Djurgårdens IF. Och tyvärr då verkar det som att han kommer att missa hela våren då på grund av en handskada. Ett väldigt tungt besked för honom själv och Djurgården. Så vi säger god morgon och varmt välkommen till Jakob Widell Zetterström. God morgon och tack så mycket.
Du, berätta för oss, hur, vad var det som hände egentligen i den där dråpliga situationen när du först då fick rött kort och sen har du dessutom pajat tummen? Ja, precis. Det är en situation där jag kommer ut fel på den där utrustningen. Och ja, nu ska jag inte liksom skylla på matta eller så, men det är en torr konstgräsplan och fastnar med tummen i den. Och ja. Det blir en så kallad skidåkartumme. Mm. Så ja, det är väl lite vad som hänt. Och jag får väl tänka att det kunde varit värre liksom. Ja, och jag tänker mig att du har ju varit med om värre saker också. Vi har ju koll på dina huvudskador. Känner du att det någonstans gör att du kan tackla den här typen av motgång på ett bättre sätt? Ja, det tror jag absolut att jag kan. Det här är ju, som sagt, det är liksom, det känns ju värdelöst, men det gör nog alldeles oavsett vad det är för skada och liksom sett till vad det här då är, så finns ju mycket möjligheter. Med hjärnskakningen så kunde jag liksom knappt göra något alls under en period. Och hade det liksom varit knät eller foten eller något sånt, så hade ju det varit mer åt det hållet också. Så känslan är ändå liksom god, även om prognosen, det låter ju liksom illa med vårsäsongen. Men man får liksom inte glömma att den är ju också relativt kort. Mm. Alltså, hade vi snackat, nu är jag liksom inte, nu är jag inte i England eller så, men hade man sagt hela vårsäsongen i liksom ett sånt perspektiv, då hade du varit längre, känns som. Men här är ju ändå våran relativt kort. Och det är handen. Jag kommer kunna göra väldigt mycket, mycket annat. Jag kommer kunna träna fullt med liksom fys, kunna springa, kommer kunna vara på plan och köra, träna fötter 4-5 gånger i veckan liksom under en period. Så det finns ju mycket möjligheter också. Ja. Är själva skadan liksom en binär skada? Så här, det är ganska enkelt att du vet att det här ska göras, den här läkperioden behövs. Det är liksom inga komplicerade brott i i handen, eller? Precis. Det är väldigt, väldigt mycket så. Jag kommer operera och sen så kommer jag antagligen ha gips och sen en skena. Och det är liksom ganska tydligt att... Mm. Alltså, det är skönt för huvudet att det är så, så att säga. Mm. Och, ja, precis. Och träna fötterna då? Kanske då att vi ser en sån där kasse vi hade med oss här, Marcus Werner från Division 5. Kanske att du kliver fram här då, efter din träningsperiod här och bombar in en kasse i comebacken. Mm. Något sånt vill vi faktiskt se. Eller så kliver han in och går ner i split det första han gör. Ja. Alltså den typen av underkroppsshow. Ja, det hade varit kul. Titta vad jag gör. Varför fokuserar du på det? Ja. Bara rasslar in bollen. Så för andra häftiga saker. Liksom. Ja. Ja, vi är spända på comebacken här efter uppehållet sen då, Jakob. Men du, jag ska inte stressa alltid så, men taskig timing då. Det är väl alltid taskig timing att bli skadad. Men du har ju haft ett otroligt år bakom dig då. Med Djurgårdens framgångar, ja, men dels i Allsvenskan men ute i Europaspel där du fick mycket speltid. Fick känna på landslaget här under januari-turnén där du verkligen tog chansen då, med en riktigt fin insats. Och nu antar jag att det fanns större förhoppningar. Det har ju varit lite rykten också om en utlandskarriär här och kanske att det kan bli dags redan i sommar. Hur känner du, vad känner du att du står här nu våren 2023? Nej, men som du säger, det är ju aldrig bra timing och alla de grejer du nämner är ju egentligen saker som jag skulle kunna missat om den här skadan hade kommit ännu mer olägligt. Alltså jag hade kunnat missa Europaspel, jag hade kunnat missa landslag. Jag hade kunnat missa större del av säsong. Det första tanken var ju liksom, fan vilken otur, missar fin möjlighet att liksom göra en bra vårsäsong, men jag hade ju tänkt att det var skit alldeles oavsett, så nu har jag ändå fått med mig väldigt mycket tills vidare,
Och liksom om vi jag kommer komma tillbaka till sommaren då det fortfarande är väldigt mycket matcher, då det är kval till Europa. Så det är ju nästan liksom att hade man missat en 10-veckors period så, eller vad det nu kan bli, jag vet faktiskt inte, men hade man missat en period då är det liksom ni får inte citera mig där på 10-veckors period, det var bara något jag sa, men, ja, nej men missar man någon period så kan det ju liksom här behöver inte vara så, och nu ja, som jag sa, nu har jag perfekta möjligheter att kunna träna på väldigt mycket annat som inte går att träna på under en vanlig tävlingssäsong. Så det är jättetråkigt, men tajmingen är alltid dålig och den kunde till och med varit värre. Så det är väl lite liksom så jag får tänka. Är man rädd att det ska bli, jag fattar att du inte, jag gissar att du kommer säga att jag har rätt verktyg och bla bla bla, men är man rädd att det ska bli en mental smäll, alltså att det ska ta stryk på psyket typ? Alltså det var jättetufft där när liksom beskedet kom och den liksom chocken, för att så som jag har förstått så det är liksom inte, det är led bandet där i tummen och det är inte jättemycket nerver där och nu kräver doktor Jakob in här, men och så smärtan var liksom inte speciellt, jag hade inte jättemycket smärta och därför blev det en väldigt stor chock när jag fick veta att det var liksom en mycket allvarligare grej det handlade om, och där följde ju en chock liksom som jag hade svårt att hantera där och då, men så här nu har det bara gått 3 dagar eller något sånt, men jag känner liksom redan att humöret är liksom så bra det kan bli egentligen, just för att det finns så mycket möjligheter att göra något vettigt av den här situationen också. Så, men absolut, det kommer nog vara en berg-dalbana upp och ner mentalt, men jag tror att det hade varit väldigt mycket värre om det hade varit en annan slags skada det handlar om. Helt rätt inställning. Det är många nu djurgårdare som är oroliga. Det finns ju 2 målvakter bakom det där. Och de flesta hade väl trott att det liksom är Tommy Vaiho då, som stod i Sirius i fjol. Och är ju en djurgårdslegend. Han vann ju SM-guldet 2019. En av dem som var framstående då. Men det var den unge André Piconel som klev in. Bara 19 år gammal. Och gjorde ju ett fint inhopp. Vad har du att säga om just Piconel här? Och vad tror du om hans möjligheter till att få spela efter att du är skadad? Ja, just kring den biten så vet jag faktiskt inte. Det är 2 väldigt duktiga målvakter som liksom rimligtvis har olika saker att tillföra. Tommy med rutin, men André liksom, han är ju väldigt ung och väldigt lovande och som du säger gjorde det väldigt fint när han kom in. Och kring den biten så är jag inte alls förvånad. Det är en otroligt seriös och som sagt talangfull kille. Han är lång, men han är väldigt skicklig på att hinna ner snabbt ändå. Han är en BP-produkt, så han har ju liksom fina fötter som följer. Så det är otroligt lovande kille som jag som sagt inte är alls förvånad över att han är inte alls förvånad över att han gjorde det så bra som han gjorde. Och liksom att kliva in så där, det är en sak att kanske få veta i förväg att du ska få spela. Och du har liksom 2-3 dagar kanske borde förbereda dig. Men att liksom kastas in bara så där, det är otroligt imponerande. Men sen vem som spelar, det återstår att se. Men som sagt, det är 2 väldigt duktiga målvakter vi har att göra med. Så,
så på den fronten är jag liksom inte orolig alls. Nej, det som många då har emot André här nu då, varför man kanske tvekar, det är just bristande rutin då, eftersom man är så pass ung och inte stått i allsvenskan. Men du har ju själv kastats in i hetluften i ung ålder när Kim och Tolle valde att satsa på dig och du tog verkligen chansen. Vad kan du från sidlinjen säga till André? Vad blir dina råd till honom här nu om det skulle vara som så att han startar matchen här mot Halmstad till helgen? Rör inte mitt jobb. Nej, exakt. Gör det bra men inte för bra. Alltså, som du säger, jag har varit i liknande situation själv. Jag var förvisso några år äldre. Men det kan ju snarare vara liksom en morot för honom att han liksom, om man nu får spela, att han är så pass ung men redan där han är. Och att han i så fall inte liksom ska... Han ska inte tänka att det är någon slump eller så, utan är han där han är, då förtjänar han verkligen att vara där. Och jag kommer liksom, jag vet att det kan vara ganska, det kan vara liksom stressigt att kliva in bara så där. Men samtidigt någon gång måste ju vara den första och det gäller att faktiskt bara njuta av det och faktiskt tro på att man är så pass duktig som man faktiskt är. Och ja, det är väl liksom i de banorna jag kommer tänka, men liksom det jag fick höra främst när jag fick börja spela var liksom, tänk inte på det för mycket, bara ut och njut, och det är väl någonstans där jag kommer vara också när det kommer till mitt stöd till Andrea, om det nu är så att han spelar. På tal om stöd så tycker jag du borde nästan kliva upp någon match och vara capo, för jag såg det här klippet när jag hade vunnit i premiären. Rent sydamerikanska capo kvaliteter på din röst alltså. Ja. Framförallt också i en sån här megafon. Det är nästan som att det var liksom, jag kände att det var Argentina när jag lyssnade på det. Ja, det var snyggt. Och det är ju de två mäktigaste skratten vi har i Sverige, det är ju Jakobs och Robin. Vi skulle kunna ha en skratt battle mellan er två. Eller hur? Roligt karriärsbyte. Ja. Får folk rösta på vilket som är mest smittande och vilket som är... Men hur ska det bli succé om du kliver upp på läktaren i en viktig match och drar igång något? Får göra det och får du se till att inte ramla ner bara. Jag måste bara lite... Ja, jo, precis. Kanske få stå med hjälm och skena där. Just det. Men måste kanske ett överkroppstatueringar först. Ja. Det hade ju varit något om du stod med din hjälm också uppe på läktarplats. Ja, så hugga av dem, se. Hugga av dem, ta en grishuv i vänsterhanden som du kan kasta ner bara. Ja, nu har du snart helt hockeyutrustning med alla skydd. Ja, precis. Just det. Nej, precis. Jag är helt inkapslad i kolfiber. Ja. Du, när gjorde du mål senast? Det var... 2010 tror jag. Men du lirar väl utespelare i division 2 typ? Ja, eller? Har du inte varit utspelare ett tag efter... Det blev inga mål. Där blev inga mål. Nej, jag förstår. På träningar blev det faktiskt. Har du aldrig gjort mål på 11 man? Nej, det har jag inte. Otroligt. Men är det otroligt verkligen? Nej, men menar bara, jag har ju gjort det menar jag. Alltså jag säger inte att jag menar att det är bättre än jag på någon på alla fotbolls... Men jag har sett noll matcher som utspelare ja, på. Jo. Så, hur många... Nu vrider du på argumenten här. Mikael, vad säger du då, djurgårdare? Vem blir det från start här mot Halmstad? Nej, men jag tycker vi fortsätter. Jag tycker att, jag tror... Han tog ju chansen, ja, tycker ja, jag, eller hur? Verkligen. Det där ska man ju... Tuff och liksom, kändes orädd och sådär. Så var det fint att se deras relation. Att, liksom, du stöttade han så bra, så det såg väldigt fint ut som men, så, hur, storbrorsa. Det är bra också om han är kapo här, Jakob, att han kan stå precis bakom honom. Precis så. Sjunga ramsor för och ge lite tips på hur han ska göra. Vänd på megafonen. En grej till. Han kör alltid samma sak. Han kör inte tips, han kör Kavala under hela matchen. Den borde ju faktiskt eka mer på Djurgårdsmatchen, ja, tycker jag. Ja. Inte bara i omklädningsrummet efter segrar. Du, innan vi släpper dig då, Jakob. Vi körde ju den faktiskt i IFK Lidingö med Dembo också. Ja, just det. Just det. Också pipa, va? Bra pipa på honom. Jo, precis. Ja. Det är lite renare dock än vad min kanske var. Ja, det är snygg. Ja, padden på terrängen.
legend. Men du, vad säger du om Djurgårdens start på säsongen då, Jakob? Vad tycker du? Och det, ni har ju spelat cup, ni har spelat Europa och nu även två matcher i Allsvenskan. Nej, men jag tycker den har varit väldigt, väldigt fin. Det har ju varit liksom, det blev väldigt intensivt, väldigt snabbt. Men jag tycker att det har sett bra ut hittills. Vi har fått in många nya pigga, fräscha killar. Och samtidigt som jag också tycker att liksom Jesper Löfgren och Carlos Moros Gracia liksom löser Jalles frånvaro med bravur, vem som än spelar där. Det har ju liksom, men ja, det har varit förändringar i trupp och så, men jag tycker att det hittills har sett väldigt bra ut. Sen så det är klart att det har liksom varit upp och ner, så blir det ju. Och kanske däremot mot Häcken så syntes att det hade varit ett väldigt tufft matchande på 10 dagar där vi liksom varit nere i posten och härjat och spelat 120 mot MFF. Men jag tycker allt som allt att vi är väl förberedda för liksom resterande 28 matcher som kommer. Och dessutom kval till Europa. Så jag tycker det ser lovande ut. Vi kom kanske inte helt upp i nivå mot Sirius, men säsongen är ju lång och det gäller liksom bara att studsa tillbaka nu mot Halmstad, så jag är fullt övertygad om att det kommer bli en väldigt härlig vår, tänkte jag säga, men jag följer den från gymmet, så jag får säga ett väldigt härligt år. Ja, som sagt, det finns många matcher kvar på den här säsongen att spela. Du, vi ska alldeles strax ringa upp din gamla lagkamrat Isak Hien här nere från Italien. Ska vi hälsa honom någonting? Nej, hälsa honom bara för mig. Och att han gärna får skicka lite styrkeord om man vill notera att det har varit tomt här i medierna. Från ja, det är så. Jag har en liten lista med folk som har hört av. Jag förstår. Han har svävat iväg efter framgångarna i Italien. Han har ju glömt den. Jakob vem? Din gamla målvakt, minns inte. Jag hänger med på band. Ja, det var väl Vajo som stod. Ja. Nej då, han har nog stenkoll på er. Det var en ruskigt stabil försvarslinje där med Jakob, Ekdal och Hien. Mm. Det var inte lätt att kliva förbi där. En liten dum fråga till då. Men vi pratade om Osimhen här tidigare som glömde sin mask på landslagsuppehållet. Du är svenskt ansiktet utåt för att ha formgjutet kolfiber på kroppen. Är det realistiskt att man bara gör ett exemplar? Eller hur många hjälmar fick du? Jag hade länge en hjälm. Mm. Vilket gjorde att folk inte var jätteglada om jag hade glömt tvätta den. Men nu har jag faktiskt två. Och medteamet har alltid en med sig. Så ifall jag skulle glömma så är det lugnt. Två? Bra. Borde ha fler, tycker jag. 30, ja. Jag förtjänar en vapenkod. Jag förstår inte, Jakob, att du är ju ganska glömsk av dig. Så att det känns som att det är bra att ha fler. Otroligt. Ja. Vi borde ha en. Ja, vi har den här på Postman studion. Fabbe får springa iväg med. Det gör han så gärna. Ja, nej, men vad bra, Jakob. Jättekul att ha dig med denna morgon. Och framförallt då önskar vi dig ett snabbt tillfrisknande. Och lycka till med sången. Ja, tack så jättemycket. Tack. Ha det bra. Kör på det. Ha det bra. Tja. Ja, det där blir intressant att följa nu. Ja, verkligen. Det blir ju verkligen vem nu som står. Jag tror att också att det blir Piconell som står. Djurgården har ju en då en liten historia då av att man släppte fram Jakob lyckosamt, och Jakob kommer ju förmodligen att lämna, kanske inte i sommar, men han blir säkert utomlands förr eller senare, och då är det ju rätt fint att ha ett namn redo där. Och det är ju, han är ju rätt målvakt också att peta det här, han kommer ju köpa det, även om det är tungt för honom att inte ens hoppa in mot Sirius när Jakob skadar sig. Ja, det känns ju, det är tydligt i alla fall vem som ska spela.
Speciellt namn, Piconelli, jag tycker det var spännande. Jag vet inte vad, när han dök upp, när han kom från BP var en intervju, så glömde han ju bort honom. Så varje gång han var med i truppen tror jag köpte en ny. Det känns, alltså, man känner inte igen det fortfarande, Piconelli. Det känns alltid som en ny kille. Faktiskt. Mm. Ja, men många spännande målvakter på gång här. Vi har ju haft lite målvaktstema här 2 veckor idag. Det är roligt att prata målvakter. Mm. Eller Robin? Ja, men man har ju suktat efter ett nytt svenskt målvakt under. Ja. Man har inte haft det på 50 Nej. År. Nej. Vi ska ju ha en Viktor till Liverpool. Utan Viktor Johansson. Nej, nej, Leopold. Leopold, ah, förlåt. Ja, Leopold, vi glömde målvakt där. Leopold. Och så kan det gå snabbt. Och så har vi en Ramin Chaban där eller någonting. Mm. Det blir någon USA-turné med Klopp i sommar. Precis. Ja. Just det, häftigt. Ja, då ska vi vara med. Ja. Vi har ju ringt Leopold tidigare, så då ska vi vara med här och få vara en del. Alla nya målvakter från Stockholm har kommit från någon typ av väldigt så här, övrig medelklass. Ja. Alltså, BP har en kille nu igång, Filip Sidklev. Ja. Han är bakom Linero, en 05. Kommer ju från Lidingö. Ja, ja, men det är liksom en Sidklev skvallrar om någon trygghet, form av samhällsklass. Ja, ja. Exakt. Sidklev. Tycker om sig själva liksom. Ja, ja, verkligen. Mm. Nej, men det är väl Lundqvist som satte standarden med målvaktsundret. Ja, det är en intressant referens. Ja. Ja. Hör ni, det är inte väldigt direkt. Nej, verkligen. Uppgrävd. Du där nu! De som är grävt upp på dem som en rova på en åker. I, liksom. Det var en helt annan tid. Det var väldigt tidigt potatissläktet. Precis. Nu sitter och nu sitter han inne. Ja. 101 på 70 väg. Hedman är väl någon gammal Vårby. Just det. Ja, det är han. Just det. Det var en annan tid. Ja, exakt, annan tid. Tatueringar. Mm. Ja, men den är fin. Ja, det är jättefint. Och kul nu med Arne också. Att han gör mål i för Gais. Han gör vi ringde ju på honom alltså. Ja, grabben har. Ja, du försöker Karin nu. Ja. Karins brorson blir det ju. Ja. Som gick ju från ÖIS till Gais. Al Holmström heter han. Al Holmström, var ju Kalmar tidigare och gjorde mål här i helgen också mot Man får ju en koll på genom fotbollsmorgon. Brage. Nästan vi ska köpa en Al-tröja. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Men det står, han får ta bort Holmström på den bara. Ja, det kan vi tippexa fram. Eller, ja. Det kan inte vara något problem. Bara Al. Mm. Mm. Nästa vecka vill jag... På tal om Vajo så han är ju från, han är ju finsk... Du håller en liten extra tumme där, va? Finska föräldrar, ju. Ja. Ja, men det gör man ju. Han är uppvuxen i Järfälla och är som född i Sverige. Men han har, alltså, Järfälla är ju liksom ett finnäste. Och han pratar ju finska med sina föräldrar. Jag är från Järfälla. Alltså, jag är från Järfälla. Är inte mycket kvinnor där? Och Blondinbell, Isabella Lövegrip är också från Järfälla, ja, fick jag lära mig igår. Det visste jag inte. Ja. Men inte det. Ja, Viksjö, det är han därifrån till och med därifrån. Jag tror därifrån. Det är rimligt. Ja, men inte mycket finnar där. Jag har inte reflekterat över det. Men... Nej, men oavsett då, så här, Tommy Vaiho, han har liksom en finsk minibrytning i sitt, när han gör intervjuer. Ja. Vilket är helt orimligt med tanke på att han är svensk från Stockholm. Ja. Som finne. Det är inte liksom att han... Ja, han har inte ens, han har säkert bott på sommaren någon gång i Finland, men han har liksom finska. Men han pratar, men han pratar lite annorlunda. Jo, men alltså, så här, jo men det är bra, det känns bra idag liksom. Men, ja, det är konstigt. Han pratar med stockholmska med så här finska, liksom, små hints av det. Så jag skulle liksom snacka med honom om det. Kan vi göra det? Målvaktstema. Ja, vi får göra det. Om man, det kanske blir han som står här på söndag, då får vi ringa upp. Det är dumma, verkligen. Och då tar vi den. Han borde ringa upp ändå. Ja, han känns som en karaktär med mycket bra historier. Jag ska ta fram ett klipp. Liksom straffräddningen där mot Malmö FF är precis väl den så. Du främst tänker på. När, det är väl den man tänker på när man tänker på Tommy Vaiho. Ja, svinbra hållning också. Ja, men vadå, är du från Viksjö? Nej, Kallhäll. Ja. Tänk att på Viksjöhallen, en klassisk sponsor på sjumannalag, var liten. Ja. Det är så här Viksjöhallen. Referenser. Innan vi ringer Hien då, som vi ska göra alldeles strax, så kan jag inte riktigt släppa Champions League. Och jag tar mig tillbaka till tisdagen. Sané Mané. Mm. I slagsmål. Va? Dumt. Vad märkligt. Ja. Varför det? Ja, just med de namnen också. Du som är vår Tysklandsexpert. Ja, det har ju inte gått så bra för Mané i sitt Tysklandsäventyr. Han har inte kommit in i det överhuvudtaget, vad jag förstår. Men jag har inte läst in mig på det här bråket överhuvudtaget. Men det är väl inte kul att förlora på det sättet. Det kanske mer var liksom... Nej, vet inte. Jag kan inte minnas om det var någon som inte fick besläppte bollen i tid där. Sané hade ju något friläge i andra halvlek. Ja, det var ju... när jag såg bråket så var det ju någonting, kommer jag ihåg. Ja. Som hände på slutet. Ja, jag var så utzonad då, så kom jag inte ihåg vem som gjorde vad. Sané tycker jag känns som en sån grin.
Gingubbe, ja. Mm. Ja, verkligen. Alltså han känns, han är inte som är dålig att ha ett lag. Konstant alltså, missnöjd med att spela, vad man gör. Ja. Är lite missnöjd. Ja. Jag gillar honom som fotbollsspelare. Jag tycker han är riktigt bra. Rabiot liksom attityd på något vis. Men också om man är känns så himla obråkig. Ja. Känns liksom, hur lyckas ja, ja, hur är det möjligt? Men det är klart att även han har en gräns. Ja, de hade, han tror väl då att det är Sané som har, eller vi tror det här. Mm. Jag gissar på det. Att det är han som, och de hade suttit i varsin del av planet. Det var, jag, det kollade, var jag kollade på det Mané Salah-bråket för ett tag sedan. När, det är jäkligt kul när Firmino går bakom och skrattar. Ja. Jag kommer sakna Firmino. De hade ju alltid en liten... Ja, visst att, Firmino... Det gick väldigt bra, men det, man ville ju måla upp att det fanns en problem. En större grej var det. Men det var väl aldrig det. Nej, men det var olika ja. Han fyllde år i förrgår också. Alltså Mané, Firmino bjöd på en lång... Han kanske inte fick någon present. Nej, men Firmino bjöd på en lång sån gudtext på Instagram. Oj. Det gör han alltid när någon förlorar. Det är okay. Jag tror han typ trollar. Får jag en gubbe eller? Nej, stort sett. Jag tror han typ trollar med den där religion-grejen. Nej, det är konstigt. När Leopold är där och han ska skriva någon lång text om honom. Jag skriver för fan. Nej, men Firmino kommer vara jäkligt saknad. Alltså. Det är en favoritgubbe på Instagram. Ja. Och att bjuda på det skrattet. Och vilket mål han gjorde här nu mot Arsenal också. Men att bjuda på det skrattet när två lagkamrater bråkar och tv-kameran där. Det är väldigt snyggt. Han är väl med i skrattfesten då med Robin och Jakob. Han och Gille är väl polare fortfarande. Hamad. Ja, just det. På offentlig tiden. Där har fått sett det. Så kan man ju faktiskt ha en ingång ifall man vill. Just det är konstigt, för Bayern var ju länge då dit man gick från Dortmund när man var för bra. Men nu är det dit man går om man bråkar sig bort. Alltså det är så himla många som har gått dit. Det är lite som att man åker till farmor när man är typ med sina föräldrar. Och man åker till Bayern när man är trött på. Och framförallt från City då. Ja. Alltså Sané drog ju också. Men Cancelo, vilken förlorare. Alltså, han skulle ju varit i det andra laget i den här matchen. Han det är ju verkligen dumstrut på där. Och nu... Bayern vill ju inte lösa honom. Jag tror inte Pep vill ha tillbaka honom. Nej. Men det verkar som att Pep har sagt så här. Jag kommer inte att ha ytterbackar någon mer. Nej. Första flight. Först sluta med anfallare. Men de har sagt att han helst vill ha... Eller det var Rydström kanske. Som sa att han bara egentligen bara en massa mittfältare egentligen. Han är så här, Julian Alvarez då, som ju är fenomenalt bra och vann VM-guld med Argentina. Han ser man ju som en ganska tydlig nia. Mm. Han kliver ju alltid in på... De Brönes position. Ja. Alltså han har inte heller någon roll. Nej. Alltså som går och pekar ut. Nej, det är slut med anfallare. Från okunnighet, men har han skrivit någon nytt kontrakt, Pep, med liksom att bli kvar i... Men det är 2026 som gäller, va? Skulle inte det gå ut samtidigt med Klopp? Jag tror de är exakt. De går okay. Liksom. Jag tänkte att han skulle dra ifall de vinner Champions League. De kom ish samtidigt ju. Ja. Pep kommer lite... Nej, Klopp kommer in. Ja, kanske det. Det är deppigt att vinna nu om de skulle vinna Champions League från dem. Alltså, precis. Det är bra läge att byta tränare, tänker man ju. Du frågar vad Peps nästa steg är. Ja, jag har alltid undrat det. Jag har ingen koll på honom, men vad är nästa grej? Är det Barcelona eller? Ja, Laporta som ska kliva av. Han gillar inte att gå tillbaka. Det känns som att han är så... Nej, han har eller sagt det någon tidigare. Han är så visionärig framåt, eller hur? Det är väl Italien då? Ja. Han har inte varit i Italien. Eller lös PSG för en gångs skull. Ja, precis. Det är klart. Det hade ju varit någonting. För då vet han att han har kulorna. Och, och de har inte gjort... De har blivit historiskt där också. Men tycker han det är kul att jobba med den här ligan? Ja, men samvete. Så var det ju väl i Bayern nästa också. Ja, och han är helt insyltad i alla City, de här lite sportwashing-grejerna. Alltså, han sitter och försvarar dem ju konstant. Ja, han gillar ju det. Hans moraliska kompass är väldigt... Men jag har liksom inte ens hört en liksom, minsta rykte om att han ens skulle vara någonsin ens på radar för PSG. Så det var liksom bara tänkt i huvudet. Nej, Zidane har ju varit... I så fall. Han är väl klockren för det jobbet. Ja. Mm. Men han kanske väntar på... Pep då på landslag då? Mm. Ja, han är för intensiv, tror inte det. Tror han klarar av att vänta liksom. Att han skulle tappa... implementera allting. På... Det blir för kort tid. Ja, det blir för kort tid. Så. Men det är Brasilien, något sånt där lag som... Ja. Har en ny vansinnesidé till varje samling. Ja. Ja. Och liksom 12 timmars träningspass. Alltså det är orimligt. Nej, precis. Träning, tyvärr. Vi får ju vara 11 på plan, men du vill bara ha 7. Hörrni, nu ska vi prata med en spelare som ju haft en raketkarriär. För det var ju som så att för ett år sedan var det inte helt givet att han skulle få starta i Djurgården i den allsvenska premiären. Nu ett år senare är han såld för ungefär då, 34 miljoner kronor. Debuterat i landslaget och given i Serie A-klubben Hellas Verona. Ingen annan spelare i topp 5-ligorna har vunnit fler defensiva dueller än honom. 13,27 vunna dueller per 90 minuter. Det lyfter det sjuka på smulan för. Och säger god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Isak Hien. God morgon, tack så mycket.
Du, jag vet inte om du har följt med oss här tidigare i programmet, men vi pratade precis innan du klev in här med Jakob Widell Zetterström. Och han saknade ett sms från dig där du önskar honom snabbt tillfrisknande. Där jag önskar honom snabbt tillfrisknande? Ja, han har ju brutit tummen. Har du missat det? Nej, jag såg det. Jag såg någon artikel om det, om att han var skadad. Ja, han saknade ett sms från mig. Det är sant, faktiskt. Han saknade, men också saknade han dig i backlinjen. Mm, jag saknar honom också. Ja. Jag tänkte att jag skulle inte störa han där efter han blev utvisad. Nej, jag förstår det. Nej, det kan jag köpa. Men du, ungefär 8 månader sedan du lämnade Stockholm för Verona. Hur trivs du i norra Italien? Jag trivs bra faktiskt. Staden är fin och det tog kanske ett tag att anpassa sig till livet i Italien. Men med tiden så har det blivit bättre och bättre. Och det brukar vara så när man kommer in i fotbollen och kommer in i tempot så faller allt annat på plats. Och det är lite så det har känts. Så fort jag kom in i matchtempot och kände att jag började prestera på en högre nivå även i Serie A så föll nog allting annat på plats. Så jag trivs bra. Mm. Hur svårt var det steget, jag tänker så här, tempomässigt? Du lämnar ju ändå Allsvenskan som är betydligt lägre rankad liga än Serie A. Hur tufft var det att komma in i tempot? Ja, nej, det var tufft. Det var tufft. Min första match, det var mot Atalanta hemma. Vi hade spelat veckomatch med Djurgården. Jag tror det var sista matchen mot Apoel där, kvalet till Europa. Och några dagar senare skulle jag möta Atalanta och jag hade haft läkarundersökning någon dag innan. Typ 8 timmar lång. Så man var liksom, det var så mycket som man hade i huvudet och man var helt slut. Jag kom med den matchen, alltså jag fattade ingenting. Jag blev inbytt. Jag var helt slut efter kanske 3 minuter. Alltså bara med allt i huvudet. Och sen blir det såklart successivt bättre eftersom. Men det är ju temposkillnaden som är det svåra i fotboll. Kvaliteten på spelare är såklart också bättre. Men det är nog mest fysiken och tempot som är svårt. Så det tog ett tag men det blev bättre. Så det är temposkillnaden. En fråga med just det här med fysiken. Som Jesper sa i inledningen här så har du vunnit flest dueller per 90 minuter i topp 5-ligorna. Och hur står sig liksom... alltså hur stor skillnad är det på den fysiska liksom, duellspelet i Serie A kontra Allsvenskan? Du är ändå bäst där också nu, menar jag. Är det en ganska lik nivå på just den biten eller är det skillnad där också? Nej, såklart. Det är stor skillnad. Det måste man ändå säga. Och ja, det är stor skillnad. De flesta spelare har någon fysisk spets. Sen finns det ju såklart, det finns ju, alla lag har ju sina skönlirare som bara är riktigt bra med bollen. Men för det mesta så är anfallaren inte snabb, då är han stark. Är han inte stark, då är han snabb. Och oftast är han båda. Så det är såklart en skillnad. Och sen, men det är nog spetsen framförallt. De spelarna med spets är väl en-två i varje lag nästan. Som har den spetsen, då är det något extremt. En targetspelare som det känns omöjligt att ta bollen från honom. Eller en snabb ytter som ja, är kanske lite snabbare än spetsspelarna i Allsvenskan. Men ja. Vem har gjort ont att springa in i dem? Vem av anfallarna i Serie A har varit liksom så här, wow, det här var det tungt att flytta på? Jag skulle säga success i Udinese. Mm. Han, det var någon duell där han kastade mig som en vante. Jag tänkte, okej. Okay. Det är inte många som gör. Ja. Nej, verkligen inte. Men han var ett kraftpaket. Men du sa att det föll på plats. Allting faller på plats när man kommer in i matchtempot. Vilken omställning utanför fotbollen var svårast? Är det språk? Eller är det käk? Eller är det sociala? Ja, exakt. Ja, precis. Pappersarbete. Jag har inte varit fotbollsproffs ännu. Vad är knepigast? Jag vill säga
jag vill se språket, för de, det är ganska många italienare ändå som inte pratar engelska. Men det var nog, jag skulle nog säga kulturen. Alltså att det är en annan kultur. Det är inte riktigt samma struktur som i Sverige. De är ju lite manjana, manjana, och du vet, det är mycket we fix och we fix, men du vet, sen är det aldrig någon som fixar något. Det är lite sånt som man måste liksom komma in i och förstå. Och egentligen är det inget problem, jag är ganska så själv också. Men man är så van i Sverige med att liksom, om någon säger på fredag, då är det på fredag och sådana grejer. Mm. Så jag tror nog det var mest det än allt annat, att man liksom ska komma in i kulturen. Sen såklart också hitta ett boende där man trivs och sånt. Och det kan vara inte jätteviktiga grejer egentligen, men när man ska försöka spela fotboll samtidigt, då blir det liksom stresspåslag. Du åker och tränar och sen vanligtvis går du hem och vilar, men det känns inte som vila för du ska leta efter lägenhet. Mm. Du har varit på samma hotellrum i 35 dagar och sådana grejer. Så det tog ett tag för mig att hitta lägenhet också. Så det kanske också tog sin tid. Men jag skulle nog säga kulturen och att de helt enkelt inte är som svenska. Mm. Men känner du att du hade en fördel av att du har ju tagit ett stort steg förut? Det var ju som sagt inte så länge sedan du spelade i Vasalund i division 1. Och så var man inte helt övertygad om att du skulle starta en allsvensk premiär. Det fanns en viss oro då att den oprövade Isak Hien skulle gå in i allsvenskan. Och sen så blev ju du och Hjalmar, ni bildade allsvenskans bästa mittbackspar. Sen kliver du då till Serie A, en mycket bättre liga. Kände du att du hade att du hade ett lugn i dig, att du hade klarat att ta ett stort steg förut? Liksom gynnade det dig, tror du, i att du har tagit an Serie A på ett så bra sätt? Det var en bra fråga faktiskt. Jag tror nog att det gjorde det. Men jag tror nog att det var lite liknande situation i Djurgården, att jag kom från division 1 och det var ett ganska stort steg. Jag tror nog det hjälpte mig, men det kändes inte så i stunden. För det kändes nästan som ett ännu större steg. Men frågan är om det är det. Det kan ju vara så att det är ett större steg från division 1 till allsvenskan än från allsvenskan till Serie A. Mm. Jag är inte helt hundra, men det känns inte omöjligt. Men då i stunden när jag kom hit så kändes det som ett liksom jättestort steg. Men så kom jag in i det rätt snabbt. Men situationen i Djurgården var lite annorlunda eftersom jag fick så lång tid på mig att slå mig in i laget. Men såklart, det ger en styrka i allt annat. Det som du säger, det var inte självklart för någon att jag skulle starta premiären förra säsongen mot Degerfors med Djurgården. Och sen spelade jag inte de fyra nästkommande matcherna. Så det var absolut inte självklart att jag skulle spela där. Och lyckades ta mig igenom det, spela och sen gå. Såklart, det är styrkande i sig och ger en såklart något slags inre självförtroende. Så att det inte vacklar kanske när man behöver det som mest. Men vad tänkte du när du spelade i Vasalund för de här tre år sedan? Vad såg du framför dig? Vågade du drömma om så här Serie A då? Eller vad kände du att det här blir tufft att slå igenom som fotbollsspelare? Ja, men ska vara ärlig, jag drömde inte speciellt mycket, om jag ska vara ärlig. Utan jag spelade i Vasalund och fram till sista säsongen så gick det väl bra, men det var aldrig så att jag gjorde någon dundersäsong och var mycket att jag bytte positioner och så. Så det var egentligen ingenting jag drömde. Såklart jag tänkte i mig någonstans att jag är väl tillräckligt bra för att kunna spela i allsvenskan i min karriär. Men inte mycket mer än så, för man vet, som fotbollsspelare vet man hur mycket annat som spelar in. Man ska ha tur och man ska ha rätt tränare som tror på en och få förtroende. Och så måste någon också på något sätt uppfatta hur bra du är eller se någonting i dig. Så jag hade mer inställningen att jag hoppas kanske jag kan gå till något bättre lag, tjäna lite mer pengar, slippa jobba vid sidan om. Så att man bara kan få de bitarna på plats typ. Men några Serie A-drömmar fanns ju inte. Men allsvenskan kanske, ja. Mm.
Häftigt. Det är så jävla coolt. Ja. Men så här, siffrorna talar sitt eget språk och det är klart att du tror på dig själv och sådär. Men när under de senaste 2 åren har du tänkt så här, det här är fan inte sant? Alltså har du något ögonblick när du har fått, kanske inte fysiskt nypa dig själv, men när du dig själv har känt att det här är ju nästan orimligt? Vad du får vara med om grejer? Det var en bra fråga. Jag vet inte, kanske jag skulle nog säga 2. Jag skulle säga den första var i Europakvalet. Jag vågar inte egentligen säga vilken match, men jag kommer ihåg att det var någon av Europakvalsmatcherna. Men jag tror det var Rijeka, det var för första rundan, borta matchen. Och jag vet inte egentligen varför, men jag hade skapat någon slags bild i mitt huvud om hur tufft det skulle vara och nu vi skulle kvala till Europa. Och det är inte ofta lag från Allsvenskan tar sig till Europa-gruppspel om det inte är Malmö då. De har ju lyckats göra det ett par gånger. Så jag hade väl någon bild av hur bra de skulle vara och hur tufft det skulle vara. Och sen släppte vi in mål efter typ, jag vet inte vad det var, 10 minuter kanske. Och sen gjorde vi en bra match och vände. Och då tänkte jag så här. Alltså då när vi vann den matchen så tänkte jag i mitt huvud hur mycket man har liksom överskattat andra och underskattat sig själv. Och jag tänkte egentligen hur långt vi skulle kunna gå som lag i Europa. Sen blev vi inte kvar så långt efter det. Men någon gång där så tänkte jag man kan gå hur långt som helst. Folk är inte bättre än så här. Typ. Men man har ju skapat en bild i sitt huvud. Då menar jag inte att Rijeka är sämst. Men ni fattar vad jag menar. Ja, absolut. Och den andra var nog när vi mötte Juventus här i Verona. Och de bytte in Di Maria. Och han stod typ 2 meter från mig. Då tänkte jag, det är sjukt att jag mötte Di Maria. Typ. Typ så. Nej, men jag fattar. Men... Nej, jag fattar det. Mäktigt. Ja, det är en cool resa. Och det känns som att resan har ju bara börjat någonstans för dig. Alltså, när det sitter scouter i andra klubbar. Man tittar ju väldigt mycket på data idag. Och det här med att du har vunnit så här många dueller. Och så bra som du har gjort i en klubb som har haft det ganska jobbigt också. Det sticker ju ut. Vad drömmer du om? Vad är taket för Isak Hion? Bra fråga. Jag har lärt mig att våga drömma lite mer. Jag förstår det. Behövs ju inte. Det blir ju av ändå. Faktiskt. Jag kanske aldrig borde drömma. Nej, men sikta in dig på CDB. Jag vet inte faktiskt. Nej, det är bara liksom vad kvar där och ändra ingenting så kommer någon bara ringa här i sommar så du bara packa väskorna och sticka vidare. Men kul också med landslagsspel också får man ju säga. Om vi tar nästa kapitel i den här sagan då, det är ju att du nu var du ju skadad här senaste samlingen. Du hoppade ju in då efter att Hjalmar skadade sig. Men du hade lite skadeproblem dessförinnan. Men känslan just nu är ju att det är du och Vigge då som har de där platserna centralt. Hur har det varit att få spela för det svenska landslaget? Nej, det har varit helt fantastiskt faktiskt. Det är väl... det som jag är mest stolt över hittills. Att jag har spelat en match i landslagströjan räcker gott och väl för mig i min karriär. Såklart. Det känns bra. Det känns som att det var bra att jag fick några matcher för att spela in mig. Eftersom man spelar annorlunda i klubblag och landslag. Så det är bra att man har fått några matcher. Det var några extra träningsmatcher där innan. Innan VM som också hjälpte. Så det känns liksom bra att man är inne i det och inte känner sig som en nykomling när man kommer dit. Liksom. Men det är många bra mittbackar. Så jag hoppas bara att jag kan hålla formen uppe och vara skadefri. Och förhoppningsvis spela. Men det är en tuff konkurrenssituation i
landslaget. Mm. Det är lite kämpigt i Verona dock. Ni är på nedflyttningsplats här och till helgen väntar ju tuffast tänkbara uppgift då. Serieledande Napoli på bortaplan. Vad säger du om säsongen och vad har du för förhoppningar här nu då om att ni kan fixa nytt kontrakt? Ja, det har ju varit en svajig säsong. Och vi hade en period där jag tror vi hade 10 raka torskar. Det var väl egentligen den perioden som vi liksom tappade allt. Sen efter 9 år har vi ändå höjt oss rejält och skrapat ihop fler poäng. Vi vann sist. Så det är väl egentligen bara att försöka samla på så mycket poäng som möjligt. Inte ge bort någon skit om man får säga så, utan verkligen försöka maximera resultat nu de här sista 9 matcherna. Men såklart det har varit en tuff säsong och det är annorlunda att spela i botten. Det blir på något sätt, det blir ett helt annat ångestpåslag och det är inte mycket som går rätt och man vinner inte mycket matcher, så det, jag tror det är minst lika mycket mentalt som det är fotbollskvalitet. Men om vi håller ihop och inte börjar hänga på varandra och kör istället, så hoppas jag att vi kan klara det. Men vi sitter ju en tuff sits. Är det en märklig balans där du har din personliga saga då, som pågår som, alltså framgång på framgång, och så kommer du in i ett lag som strugglar liksom? Är det svårt att, alltså, är man nöjd med sina egna prestationer fast man förlorar så att säga? Ja, det skulle jag ändå säga. Sen vet jag att folk har sina åsikter om det, om hur man ska må och bete sig när man ligger i botten och sådana grejer. Men det är som du säger, alla har ju sin egna story eller saga eller vad man ska säga. Och så för mig så blir det lite, alltså, det blir tudelat. Det är svårt att säga. När vi har torskat det där 10 rad, alltså det måste ha varit, jag tror det är sämsta jag mått sen jag började min karriär. Så då spelade inte min saga någon roll, utan det var bara att jag tänkte bara, kan vi få en poäng så att det kan börja rulla åtminstone. Men då har nog en poäng. Jag har nog inte känt varit i samma mindset som några av dem som spelat i laget flera år under hela säsongen, att det liksom är deppigt och man är runt strecket. Utan i början för mig var det bara att fokusera på mina egna prestationer. För jag kom in och fick spela snabbt. Men jag tyckte inte jag spelade bra, för att jag inte hade kommit in i tempot. Och det kändes som att jag var liksom lite efter. Så då la jag, såklart under matchen så gör man allt vårt fokus på att vinna. Men sen efter, i mina egna tankegångar, så la jag inte mitt fokus på att laget var en dålig sits och vi måste höja oss. Utan jag tänkte, kan jag börja med att höja mig själv och sen kan vi ta det därifrån. Och det är lite där det känns som jag har varit efter nyår. Så nu är det lite mer att man blir påverkad av lagets prestationer. Men i början av säsongen, not so much om jag ska vara ärlig. Ganska bra timing att möta Napoli då kanske då. Det är väl aldrig bra timing att möta dem. Men Mel, de har ju så gott som säkrat titeln. Och det är ju ändå Milan mötena här. Osimhen, han kommer väl inte till start här va? Tror du, Isak? Ja, nej, de säger att han inte ska spela. Jag tycker det är tråkigt. Ja, jag förstår det. Jag fattar grejen. Jag har en fråga angående, ni är som sagt 9 matcher kvar. Alltså hur, ni vet att ni är 4 poäng bakom, är det Cremonese eller vilka det är som är över er, men skitsamma. 4 poäng upp till liksom säker mark. Ni har 9 matcher kvar, hur mycket tittar man på vilka motstånd som återstår för att veta vilka matcher som man ska vinna så att säga? Här är det liksom helt avgörande att vi måste vinna i den här matchen. Eller kör man bara på? Vår inställning har varit lite att bara köra på faktiskt, men då har jag en poäng, alltså jag själv har ju suttit och kollat matcherna vi har kvar och
matcherna de andra lagen har kvar. Spezia Dora som ligger 4 poäng över. Och kollat vilka de har kvar och försökt göra matten, vilka matcher som är... Exakt, för ni har ju både Napoli, Milan, Inter och... Juventus, nej. Nej, en till stor klubb. Atalanta kvar och möta. Såg jag här precis. Och sen så är det liksom Bologna, Empoli, Lecce, Cremonese. Så det är, liksom, det är ju vissa matcher där som är lättare än andra. Jag tänker mig hur mycket fokus man lägger där liksom. Faktiskt. Men jag håller med. Alltså, om jag ska vara helt ärlig så tycker jag att man nästan att man borde såklart oavsett vilka vi ställer ut på planen så kommer ju de göra allt och vi försöker alltid vinna. Men jag tycker att man kan ha lite, man kan tänka lite långsiktigt trots att det är 9 matcher kvar och tänka att okej, men är det Napoli borta då kanske vi inte borde riska och spela med den här spelaren som är i 50-50 mode. Men Lecce omgång 34 kan bli ett avgörande liksom. Ja, precis. Typ så. Men så som det har känts i laget och på tränarstaben och så är det att vi kör och liksom vi har inte skillnad på, vi vet såklart vilka vi möter, men vi har inte större skillnad på vilka vi möter, utan vi försöker helt enkelt ta poäng för det vi ligger efter i. Så det kan nog också vara bra. Annars kan det nog vara att man sätter sig i huvudet och man har liksom torskat matcher innan man har gått ut. För att man har ställt över 2 bra spelare för att de ska vila. Då, det kan ju inte kännas bra för de andra spelarna, så jag förstår också. Så nej, vi kör lite samma. Ja, vi från Fotbollsmorgon önskar dig all lycka med det och följer din fina karriär fortsatt här då. Så önskar dig all lycka och tack så jättemycket för att du ville vara med denna torsdagsmorgon. Börja aldrig drömma. Nej. Grymt. Ja. Tack så mycket. Tack för att jag fick vara med. Ja, tack så mycket Isak. Ha det så bra. Ja. Fan, Burnley då, han står. Ja, just det. Ja, det är perfekt. Verkligen. Vincent Kompany också kanske. Ålder, perfekt. Men jag tycker det är så jävla intressant när han berättar. Vi pratar om Europaspel för svenska spelare, vad det betyder och så här bla bla bla. Men här verkar det viktigt där liksom att så här, okej, det är liksom en nivå i huvudet att ta sig verkligen. Oj, det är inte bättre än så här. Jag är så här bra. Alltså det kan ju skapa liksom... Alltså guld av skit. Men han förklarar det bra. Han förklarar det väldigt bra också. Ja. Så att jag tror det här kan vara inspirerande för andra. Men jag tycker så här, varje gång Isak har hoppat in. Jag tänker så här, första match man har sett honom i ny miljö. Alltså, då tänker jag på framförallt Djurgården och landslaget. Då är han lite så här fladdrig i första matchen. Han kommer in med mycket, mycket energi. Och hittar inte riktigt rätt positionsspel. Sen typ match 2, 3, 4, 5. Då börjar han anpassa sig direkt efter så här, okej, okay, så här ska jag vara, så här ska jag använda min fysik. För det är ju också en jävla fördel för honom att han kan hela tiden luta sig tillbaka mot att success då, att jag slaktar ju alla. Så att om jag bara kan liksom calm down så kommer jag att... jag såg hans första, han berättade om det själv, inhoppet där mot Atlanta, hans första match. Alltså det var ju, man såg att han var taggad. Så att säga. Det var, han brände sig mentalt, men han bara sprang på varenda jävla boll ungefär. Och sen så blev han ju bra som helst. Men han kommer ju, jag tror han lämnar oavsett vad som händer med Verona här i sommar. Ja, jag är helt övertygad om att Premier League-klubbar har ju koll på honom. Ja, med den fysiken finns ingen snack. Han är ju omskurit dit. Det är bara. Och jag kan bara tänka mig att Vincent Kompany som tränare när man är mittback måste vara jävligt kul. Liksom. Ja, verkligen. Så det är ju en chans på, sen också den här City-connectionen där. Just det. Så går det bra, så går det. Jag hoppas han blir kvar i Italien såklart, för jag gillar ju att se Italien. Så, men jag var nära Torino, det var ju. Just det, just det. Svår att gilla alltså. Va? Otroligt. Vilken kul kille att snacka med. De här tre, den här enheten. Ja. Den här treenigheten. Jakob, Hjalmar, Isak. Ja. Vilka dundersnubbar. Ja, sköna snubbar. Ja. Saknad var bra för våra två väldigt mycket. Vet att de, liksom. Alla nu, de kommer bra överens vid sidan av plan. Det har jag förstått. Men det är väl ingen större överraskning då efter att ha lyssnat till dem. Kul! Nu ska vi syssla med något annat roligt. Och det är ju vår fototävling. Just det. Tillsammans med Samsung Galaxy S23 Ultra. S23.
Är det här David Beckham-telefonen eller? Ja, just det. Är det det? Då hade han 23. Ja, då hade han 23 i Galaxy. Jag tänkte, jag tänker på Jordan. Och i Real Madrid. Och Real, precis. Nej, Real, ja, då hade han just det. Mm. Ja. Efter Jordan, sen hade han 32 eller i Milan. Mm. Ja, exakt. Ja, jag tänkte på 7-32. Ja, han 23 där. Och Galaxy, det är ju... Och så var det väl i nere i LA som Zlatan från Polen med en Samsung-telefon. Ja, just det. Ringde just det, just det. Klickade de framförallt. Var det. Ja, klickade, så var det. Ringde de inte. Det var ju då man skulle vara med. Ja, 18 där. VM-18. Mm. Det kanske inte hade gått. Jag vet inte. Nej, det var någon sån 15 år sedan det där frisparken mot Grekland i helgen, tror jag. Jaha, oj. Vi ska ta oss till fototävlingen. Tre nya bidrag där vi ska rösta då, det bästa bidraget. Men jag tror vi har lite bilder också från vår redaktion. Vi är ju ute mycket och fotar med den här sanslösa kameran. Vi har inte det. De är inte redo. Då får vi titta på dem imorgon, de bilderna. För jag vet internet inte redo. Vad sa du? Internet inte redo. Det kan jag säga, det är det. Med det här 5G-nätverket från Telia så flyger bilderna upp snabbt. Men vi har inte dem klara då. Så då får vi titta på dem imorgon. Och då får vi titta på egentligen vad... tittarna har tagit för bilder. Just det. Vi har ju vår fototävling då som lever hela vägen till 24 april. Det ni gör är ju att skicka in bilder då till fotbollsmorgon@do.se. Det var starkt igår. Ja, riktigt starka bilder. Såklart att vi gillade AIK-bilden där lite extra. Men det bara rasla in bra bidrag och det är svårt för oss att välja ut. Sen tror jag att man kommer ha en fördel om man går och klipper en sån här telefon. För då får man de bästa bilderna. Det är ingen snack om saker. Moment 23. Ja, precis. Där har du. Där har du. Vi tittar på Lukas Olsson då, som är första bidraget. Bilden är tagen från påskafton i Europa Park Stadium i Freiburg. Bayern München var på besök och De Ligt gjorde ett drömmål. Bilden är tagen sekunder innan spelarna kommer in och som ni ser kokar arenan trots att matchen inte ens har börjat. Jättefin bild. Jättefin. Mm, verkligen. Jag är mer svag för liggande bilder. Det ska vara stående format. Men det är inget krav på vad. Nej, det behöver inte vara. Men han fångar mycket här, tycker jag. Och det verkar vara en härlig arena. Ja, snygg. Fullt alltid Freiburg. Ja. Europa Park. Fin. Här tar vi oss till nästa. Inte lika glamoröst kanske. Men det är Anton Önedal. Han förbereder naturgräset på sin arbetsplats. Spånga IP. Längtar till premiär. Mm. Spånga IP. Vilka har spelat där? Ja, jag har ju någon gång. Men jag har inga starka känslor för Nej. Spånga IP. Vilka fotbollsspelare kommer från Spånga? Ja. Oj. Alltså. Det är en bra fråga. Mm. Det är inte upp någon. Det är... Isak Dahlin. Just det. Har vi. Gick från Spånga till Bayern. Ja. Gusten och Isak spelade ju i Spånga. Då borde de veta om inte annat. Om det finns någon ännu större namn. Det kanske är de då. Det var en sån här SL-derby på 90-talet. Med Djurgården. Och tog dit och kollade på fotboll. Det finns säkert bra exempel på Spånga. Jag är svag annars för IS-förkortningen på klubbar här. Fotboll då? Ja. Inte politik. Jo, det är också. Framförallt politik. Svag för IS. Har vi avsnitt namnet? Ja, fint Anton. Nu kommer nästa och här har vi vad sa du? Håll i nu. Här har vi ju en bild och den är inte på plats ännu men den kommer alldeles strax. Det är en klipphängare. Och här har vi vår namnexpert. Det är ju Robin. Mm. Du har ju lärt dig namnet på Kalmars. Oj, skicklig ytterback. Så du får säga vem som har skickat in den. Det här är Amash Chokrire Saji. Ja. Chokrire Saji. Men var är vi nu någonstans? Ja. Här är det så. Hej gänget. Bifogar mina bilder från Buenos Aires och San Lorenzos match 1 april på deras hemmaplan. Estadio Pedro Bidigan. Åh fy fan. Det här var sjukt alltså. Bland det värsta. Jag satt ju och googlade San Lorenzo som galning. Är det sant? Ja, det var ju bomben igår. Ja. Så jag trodde jag skulle vara tvungen att lägga in en bomben. Ja, så hörde jag att vi hoppade. Det var San Lorenzo Boca i natt. Stod 1-0 i nionde när jag stängde av. Men alltså, det går bra sen den så år. Vilken bild. Alltså kolla himlen. Ja, jag ska också plexiglaset från Bala fansen. Där vid ett Zetterström står och skriker. Där. Jag tycker det är bra så här frågesportsmaterial, alla bilder. Alltså, var är vi någonstans? Typ, var är vi? Den här hade man ju inte satt. Nej. Men mycket det är ju en... Spånga i. Ja, det är kontraster. Och det är det vi gillar i den här tävlingen. Att det skickas in. Man har verkligen... Vi röstade ju fram en norrbagge här. Eller en bild från Norge i alla fall. Mm. Lite tidigare. Mittentemat där. Mittentemat. Fiskbänksrealismen.
han gjorde det bra, men jag har ju bestämt mig, men vi börjar med myggan. Ja, nej, men det är ett, mitt nya lag, San Lorenzo. Ja, Buenos Aires. Nummer ett. Ja. Eller tre. Hade Spånga haft den där lejonkungen i himlen? Så hade, alltså det, det är så mycket i den här bilden också. Du ser, men det går ju att göra den här bilden bättre. Ja, precis. Eller hur? Ja. Anton. Man vet inte om det är en odling här. Det är svårt att avgöra. Nej. Fotbollen lyser i sin frånvaro på det. Även om man tror honom att det är en tomt. Ja, exakt. Det är väldigt tomt. Och ladan där borta med alla maskiner. Nej. Legalize it. Nej, men den kom för nära norska också. Just det. Den var bara i förrgår. Och den var ju så bra kompensionerad med berget och snön. Och just precis. Det här kom inte innan så kanske. Mm. Nej, det är... Då tycker jag att bidrag nummer ett är väldigt bra också. Mm. Jag gillar... Tror du det var England först? Mm, verkligen. Nej, men... Hall. Säg Tysklandsexperten. Ja, jag... Namn och Tysklandsexpert. Nej, men även jag går på San Lorenzo här. Den är vansinnigt vacker. Jag måste säga att jag... Alltså, jag tycker inte om Spånga som plats. Nej. Det är synd med den bilden. Ja. Mm. Tuff morgon för Anton. Det är inte ens Spånga, men... det går inte. Alltså, Tyskland är inte heller en favorit. San Lorenzo, bilden är fan väldigt vacker oavsett mottävlanden, så är den väldigt fin. Ja, men jag röstar ju såklart på den också. Det här är en bild som kan ta sig långt, känner jag, i tävlingen. Det är lite som i Idoljuryn. Det kommer in... Alltså, det senaste animerade som att man startar en FIFA-match. Ja, exakt. Jag tänkte på publiken i närbild ser det ut som att de är gjorda i sports. Nej, guldbiljett till den här bilden. Direkt i final. Nästan som man tror att det är S23 som är i farten här. Mm. Så fin är Men du sa att Gunnar Kalmars... Vad heter han nu då? Nej, det var värre. Jag tror jag kan. Men du ska ju dra den utan att du har den. Det kan man ändå stava sig fram. Ja, men min 13-åriga systerson, rinnande vatten. Ja, det är så. Ja, visst. Ring upp honom någon morgon. Ja, det är perfekt. Ser man grejer den? Man ska ju kunna det i sen. Man ska väcka honom och säga. Jajamän. Mutaragi Jafarpur. Oh! Roligt. Ny namnexpert. Niklas Niemi. Herregud. Ja, det där var imponerande. Ja, vi säger grattis då till... Vad heter han nu då? Ja, vem då sa du? Innan. Jaha, ja. Ja, men menar du? Chokri Resaji. Ja, snyggt. Du kör G också på slutet som italienarna gör. Ja. GH, va? Men, du var med titeln namnexpert. Ja, du är fortfarande dyslexpert. Robin, jag sitter och skrattexpert. Alltså, ända sen du sa det med namnexpert så tänkte på vad han hette. Ja. Så kom jag på det till slut. Och därför så det var inte bara att jag drog det arsle. Liksom. Nej, men du gjorde det väldigt snyggt. Ja, skitsnyggt faktiskt. Timingen är allt på den när han satte den ner mig. Mm. På tal om mat. Har ni ätit Spångamackan? Spångamackan? Ja, nej. Jag tror ni googla upp den nu. Det är någon här vad folk ute gillar. Det är någon sån... Det låter som en sexställning. Ja, men det är någon liksom nybakt pizzabröd tror jag. Så jag blev fullt med liksom grönsaker och någon form av kött. Ja. Ja, vi kan kolla upp det sen. Ja, det måste vi kolla upp och kanske åka ut dit och ta del av. Jag bor ju bredvid Birka Pizza. Det här är lite samma sak tror jag. Sen grejer man pratar om när man bor där. Vi gör som så att vi säger tack till Tele och Samsung som är med och sponsrar Fotbollsmorgon. Hörrni, nu måste vi faktiskt lämna studion. För vet ni vad som händer här inne nu? Nu blir det Fantasy Allsvenskan just, fokus. Just det. Axel och Sabri ska komma in och de ska ringa upp lite fotbollsspelare också. Hur går det för dig? Men det var ju som sagt i Frankrike förra veckan. Missade ju det jättemycket. Ja, såklart. Men det var... 26 poäng. Ja. Det är bra. Nej, det är ingen bra. Berglund? Nej. Nej, dåligt. Och Myggan? Nej, jag hoppade. Jag lirar inte alls. Nej, du lirar inte alls. Jag kör hockey nu. Boykottar. Det är min nya grej. Aha. Kul med hockey. Ja, härligt. Då kliver vi in i hockey imorgon då. Ja, Modo på söndag. Yes, bra. Vi säger som så. Tack panelen. Tack till alla fina gäster. Och tack till alla er som har tittat och lyssnat. Vi ses imorgon igen 7:00. Men häng kvar, för nu blir det Fantasy Allsvenskan. Du pratar om gräsmatcher då. Förra året vann ju Djurgården då en match på gräs. I Allsvenskan. I Allsvenskan, precis. Mot Helsingborg borta. Yes. Och sen så var det förlust mot Mjölby, förlust mot AIK, förlust mot Degerfors, förlust mot Kalmar, kryss mot Värnamo, Varberg och Göteborg. Ja. Där har vi det. Får vi se, vad är din känsla nu inför Halmstad? Är det att det blir samma gräsproblematik den här säsongen? Eller vad? Nej, men mer så här, vi är inte 100% i formen. Vi möter ändå ett sämre lag. Dock tajta liksom hemma, så att det kommer bli en tuff match. Oavsett om det har varit hög sommar och kanon. Vann mot Malmö också ska nämnas. Ja, det så två segrar säger Fabbe nu. Och sen har vi ett par, och sen fanns ju ett par segrar i Europaspelet. Det var ju mycket gräsmatcher. Där såg det ju som värvarättare. Ja, alltså det är det. Så att man kan ju välja att se. I Allsvenskan så var det bara så här många. Stod vi ute på hela säsongen så här.
Vi torskade mot de lagen som backade hem ganska mycket och spelade smart. Där gjorde vi inte. Och vi kryssade mot Varberg och Värnamo när vi var mitt uppe i Europaspelet under sommartiden där någonstans också. Så att, nej, jag har inget riktigt gräsproblem. Men det är klart, lagen som spelar på gräs. Många är ju lag som är tajta. Mm. Och det är där man åker ner och har svårt. Mjällby. Vi vinner ju typ aldrig i Mjällby. Nej. Det blir kryss eller man torskar med 1-0. Och de är liksom experter på det. Så de passar inte riktigt oss. Och vi har dem i pisselfällan. Men så här, det blir tajt den matchen. Det blir ett kryss. Så att, jag är inte nöjd. Men det finns ju risk för att det blir det. Men det är klart att det ska bli seger där ner också. Ja. Men jag tror inte på någon mål för Jörgen. Vi måste hålla tätt. Gör ett mål. Spela ut matchen då. Skitsamma. Mm. Ny trea behöver bara gå in. Mm. Jalle. Mm. Vad vill du se för ändringar i starten? Från AIK:s del? Jag tycker att Robin Tihi ska starta. Mm. Jag tycker att om vi tar de tre som spelar backar här och sen adderar vi Robin Tihi, så tycker jag en av de fyra ska spela sexa på söndag. Vi måste stoppa blödningen på defensivt mittfält. Släng in i mittback som bara får vara vidrig och grisig, typ så. Alltså, inte typ de har gjort dem i Haliti. Han har ju varit där och... Ja, fast det, alltså, ingen vet riktigt var han spelar. Nej, men han ska ju vara defensiv mittfältare och back. Alltså, så. Han ska vara lite överallt. Men jag tycker att Sotto är haft det tufft. Men jag vill få in Tihi, men då... Jag vet inte. Jag har funderat på den här hur jag vill formera den här. På ett sätt, helt ärligt, så skulle jag... Byt ut allihopa i princip, va? Jag hoppas att vi får se Acke nu. Om det är någonting vi behöver på söndag är det någon som går ut och krigar för skölden på bröstet. Om det är någon i den här truppen som gör det, så är det Acke. Så att jag... Fotbollsmorgon rullar vidare denna torsdag och nu blir det fokus på Allsvenskan Fantasy. Så att vi har bytt uppsättning i studion. Jag, Axel Strand, har hoppat in och så har vi Sabri Sovaxi och Fabian Ahlstrand. Mm. Ja. Ja, Fabian, du fick ju reka förra veckan första gången. I mitt liv, ja. Ja, ja, det var stort. Mm. Det var väldigt stort. Och nu är det nya rekar. Ja, vi ska ju prata med dels Victor Granat. Mm. Och sen ska vi även prata med Vukojevic i Degerfors. Så att och så ska vi gå igenom våra lag och det är mycket vi ska liksom hinna med. Så jag har avstått från rekandet den här veckan. Ja. Okay. Jag skickade in några. Sen så sa jag, det är roligare om du rekar, Fabbe. Så då tog du över mina och så fyllde på lite och ändra som du vill. Eller Fabbe, är det bara för att det gick skit förra veckan som att han sa att han vill inte reka? Nej, mer det. Nu vill han få det till att jag har kopierat hans rekar. Va? Ja, absolut inte det, sa jag. Jag sa, jag lämnade över dem så fick du göra vad du vill med dem. Du kunde ju ta bort alla om du vill. Ja, vilket jag har gjort. Okej, mer eller mindre. Nej, men den var bra. En rek var bra. En rek var bra. Ja. Det är inte vad jag har i mina papper. Men du får väl, vi får kolla vad du har rekat helt enkelt. Men ja, du rekade ju... Vissa var väl mer lyckade än andra förra veckan. Du rekade Magashi. AIK eller Magashi såg kanske inte kanonen. Ja, gick så där. Och så varnade jag för Sigurdsson. Du varnade för Sigurdsson. Men övriga var väl bättre. Du hade Stål. Visserligen... 28% som har. Nolla, i alla fall. Ja, men du skulle ju inte säga, du hade ju varnat ju Azor som man visste skulle sitta på kvisten. Har inte varnat i truppen? Jättefin varning. Usel varning. Men, men sen så rekade ju Vukojevic som, det var ju lite också för att man skulle vara på plats på den matchen. Det var ju roligt att följa det på plats. Han kom ju till många lägen och borde kanske gjort ett mål i matchen. Och fick med sig en ass, så den var ju inte helt dum. Och jag tror mycket på honom. Jag tycker han har sett bättre ut. Ja, läckert. Jag vet inte, vi ska se om vi får med oss Victor Granat här snart. Då tycker jag vi pratar med Victor omgående så att det inte tar för mycket av hans tid. Mm. Men det är ju spännande. För att nu har vi med oss honom. Vi kan väl kliva på det direkt. Jajamensan. Victor, välkommen till Fotbollsmorgon och vårt Allsvenskan Fantasy-program. Tack så mycket. Tack. Ett mål i premiären och sen en assist senast, även om det blev förlust då för er. För dig personligen så känns det väl som att det har varit en riktigt fin start på den allsvenskan. Eller hur skulle du summera de två första matcherna? Jo, men så är det väl. För egen del så
har jag väl kommit till lägen, bränt lite lägen och fått ett mål och en assist, så det är helt okej. Okay. Mm. Hur upplever du annars att spela fotboll i Halmstad nu när tävlingsmatchen har kommit igång kontra i Västerås förra året? Vad skulle du säga är... hur skiljer det sig? Nej, men jag har väl ett större ansvar i defensiven här och få springa mycket mer och ner i banan och vara med på kontringar, så det är mer fysiskt här. Ja. Jag har en fråga där, du säger att du kommit till mycket lägen och du gjort ett mål. Är det så innan när man kliver från Superettan till Allsvenskan att man har en, inte en oro, men att man vet liksom inte riktigt nivåskillnaden, och att då att bekräfta att man kan skapa mycket lägen även i Allsvenskan, alltså att det ger en trygghet hos dig själv, eller hur känns det? Ja, men så var det givetvis. Jag har gjort 2 allsvenska matcher nu totalt, ja. Så man får ju se lite vart man ligger, men jag tror på mig själv, så det är bara att fortsätta. Hur är det? Jag tänker att du verkar snabbt hittat ändå en bra kemi där med Ahlstrand. Det är ju varsin assist till varsitt mål. Det är, alltså hur upplever jag det rätt att ni verkligen har en bra kemi? Att det är lite skönt att du har hittat en sån gubbe direkt här i ett lag när det ändå bara gått 2 matcher? Ja, men absolut. Erik är ju en otroligt duktig fotbollsspelare som löper enormt mycket runt banan. Har väl haft en fri roll egentligen som 10-positionen där. Så han har hittat mig på bra sätt och jag försöker hitta han på bra sätt. Så vi har linkat upp bra. Tror du att du måste ändra någonting i din spelstil, Viktor, nu när du spelar i ett Halmstad som förmodligen kommer ligga lite lägre, som du varit inne på redan, alltså kontra förra året? Behöver du förändra någonting i ditt spel, eller kommer du försöka spela på samma sätt och försöka ligga kvar i straffområdet trots att ni kanske får färre chanser till exempel? Ja, men så är det. Nej, men man ska ju utnyttja mina egenskaper och det är ju inne i boxen. Sen måste vi ju lyssna på Magnus såklart och göra jobbet först. Men när vi väl sticker upp så sticker jag ju direkt mot straffområdet så ofta jag kan. Mm. Jag gillade det du säger med Ahlstrand, att han har en liksom lite friare roll. Och om man tittar på era 2 första matcher tycker jag man kan se att Halmstad är lite mer framåtlutade och lite mer flexibla i år än senast de var i Allsvenskan. Jag vet inte hur mycket du såg då, men det känns ändå som att ni har ganska bra offensiv spets och kan komma till målchanser på lite olika sätt. Ja, precis. Det var ju en snöplig förlust. Vi var ju absolut inte bra nog för att vinna matchen. Men Nej. Vi har ett extremt läge att göra 2-1 innan de gör 2-1 på omställning där. Så det. Vi skapar lägen och det är viktigt. Men vi får steppa upp lite sen senast. Mm. Mm. Du, Viktor, vi alla här, vi sitter ju egentligen i grund och botten och ska prata om Allsvenskans fantasyspel då. Och prata lite om vilka spelare man ska ha i laget och sådär. Och i Halmstad ser man ju, jag rekommenderade det förra veckan. Och det var ju bra, för du blev ju en assist och du gjorde mål första matchen och sådär. Jag är lite nyfiken på straffarna i Halmstad. Är det du som tar dem om du får straff? Nej, det kommer jag inte säga. Ligger bra till. Okej, okay. Ligger bra till. Ja, men då blir det ännu mer intressant. Så kanske Viktor trollar oss här och så är det alltid Åsa som kliver fram. Men spelar du själv fantasy, Viktor? Ja, jag har gjort ett lag. Spännande. Har du det själv? Ja, jag är kapten. Ja, underbart. Jag gillar de, för Vidal Zetterström har ju också ett lag. Han hade ju också sig själv som kapten. Mm. Han fick kapten ju rött, som keeper. Rött kort fick han ju, så det var ju ett underbart spel. Men det är kul att man har sig själv som kapten. Men jag har ju vi har ju haft din kära målvakt här på, han har varit med oss och gästat också. Han har ju skickat in en fråga till dig. Han vill ju veta varför du kör Luca Toni i målgesten. I Västerås i fjol så mötte vi Hansa och vi ledde med 2-0 i 91:a minuten. Sen gör de 2-1 och sen kommer Malle fram på hörna, nickar in 2-2 och så kör han Luca Toni. Då förstår jag hetsen. Han sa till mig att du måste fråga honom Luca Toni om målgesten. Mm. Ja. Har du någon annan rek inför omgången? Har du börjat pilla på ditt lag inför omgång 3?
Nej, jag pillar inte så mycket. Jag litar på den elvan jag har tagit. Nu har jag typ tre skadade, men det är... ja, det är vi, där är vi många som sitter, Victor, med Sadiq och hela gänget som är skadade. Men nu är det ju Djurgården nästa. Mm. Hur går tankarna inför den matchen då? Nej, skönt att spela hemma igen. Mycket folk och ännu ett Stockholmslag. Det är häftiga matcher man får spela och det är kul. Mm. Har du själv, för angående, apropå Malcolm då, har du Malcolm i ditt lag? Ja. är han lika bra på träning som han är på match? Ja, absolut. Det är klass rakt igenom. Ja. Kände det. Jag känner att jag gått helt fel. Och så Törnqvist som bara oklart sjuk i Mjällby. Kanske får bli Malcolm. Det är bara du som har gått på Malcolm av oss tre, va? Yep. Ja. Ja, men okej. Okay. Har ni någon mer som ni undrar över kring? Som ni ställer till Viktor? No. Ja. Ni får fundera lite. Vi får fundera. Viktor kanske ska vara med mer framöver också. Men du Viktor, stort tack i alla fall för att du tog dig tid att prata med oss. Och lycka till nu mot Djurgården. Inga problem. Kör hårt. Tack så mycket. Hej då. Tack. Ha det bra Viktor. Hej. Lite intressant kring straffarna där. Nyfiken på. Jag har en känsla av att han smäller in två här i helgen. Mm. Djurgården kommer inte ta tre poäng mot Halmstad. Det är min känsla. Jag kan se att han skickar in en med huvudet och så en i 84 när Djurgården ska forcera. Ja, men jag gillar ju lite det här att han inte kändes... Alltså, du var ju inne på det, det är en 70-kung som kommer från Superettan. Man vet inte skillnaden mellan Superettan och Allsvenskan alltid. Han börjar ju liksom med ett mål och nass, men han kändes absolut inte nöjd. Nej. Alltså, varken för honom eller lagets skull. Så det bådar ju gott ur ett fantasyperspektiv, att han är ju hungrig på mer. Utan han vill ju ha mer bollar i box, där är han stark. Det kom ju typ en boll i box mot AIK, då petar ju dit den, så... Mm. Ja, precis. Och det var faktiskt ett underskattat avslut tycker jag. Det var ett fint mål. Ja, man gillar så, de där. Den går ju mål för att han styr den just mot bortre stolpen. Ja. Annars är det lätt att bara, man får inte hopp på den, men sen går den rakt på nordfältet. Klassiskt sånt här skyttekungsmål. De är ju där och petar in. Mm. Men nu tittar vi på våra lag den här gången. Jag kan börja med infanteriet. Och det var ju en hemsk, hemsk, hemsk omgång. Jag bytte ut Besara. För att jag trodde verkligen att Malmö skulle köra över BP på Grimsta. Jag hade den känslan, jag trodde att de var igång nu. Också att de tog binden på AC då som jag bytte in. Och det var ju uppenbarligen helt fel, det var ju snarare BP som förtjänade den där segern. Så det var ju inte bra. Och sen fick jag inte träff, nu försvann det. Fick jag inte träff någon annanstans egentligen. Nej. Förutom på slutet då när Mjällby och... Elfsborg höll varsin nolla. Men det är intressant det här med målvaktspositionen också, måste jag bara säga. Jag väljer, inför första omgången så väljer jag ju Törnqvist för att jag har lite pengar över och så tänker jag, men då växlar vi upp till Mjällby. Vi har en bra schema, Törnqvist är hypad, det ska vara en bra målvakt och så vidare och så vidare. Börjar med första omgången att han gör den här supertavlan. Mm. Och sen så är han plötsligt borta. Och då har jag ju redan två andra Mjällbyspelare, så jag kan inte ha Mjällbys andra keeper. Nej. Då väljer jag ju Varbergs, som jag tror är andra keeper, Stojan Lukic. Men då får ju plötsligt Andersson var på bänken i Varberg. Så då tänker man, okej, vänta nu. Får jag ändå in Varbergs andra keeper? Nej. Då är det ju, vad heter han då? Olsson som kliver in i kassen istället. Ja. Så till och med, trots att jag får Varbergs andra keeper spel, så har jag varit fel keeper där också. Så det är undermåligt, det är taveri. Undermåligt researcharbete. Ja. Otroligt. Du ska ju fråga Sabri Insider där. Jag har koll på det där. Du är inte med från start i år. Nej, var bra, är bra första gången så det är okej. Okay. Jag känner mig inte så stressad. Men Rönnberg, ska vi passa på att bara notera. Kostar 4,0 i Varberg, har startat båda matcherna nu. Mm. Och nu har de ju Sirius hemma, så att Rönnberg kommer nog få starten för infanteriet faktiskt. Det är kul, fint att man har hittat någon 4,0-back som startar. Ja. Även om det är målvakterna som nu börjar flyra överallt, där det finns 4,0-alternativ. Mm. Sen kan Jocke Persson dra in 11 nya gubbar också. Oavsett hur stabilt det har varit. Och men där är det ju läskigt med målvaktspositionen. Alltså för Olsson kostar ju också 4,0. Det är ju en dunderkeeper om han är första keeper i Varberg. Men jag tror att det är en konkurrenssituation mellan honom och Andersson. Så svårt att gå på Varberg keeper faktiskt. Ja, det är lite, man kanske inte vågar gå på Olsson fullt ut. Men jag tror att de kan hålla ett par nollor.
Vi kan återkomma till det när vi går in på rekommendationer. Men ja, 34 poäng blev det i alla fall då en bedrövlig omgång. Vi tar och tittar på, ska vi kolla på Granliden kanske? Kan vi göra. Han är lite nyfiken. Betydligt bättre. Ja, tristar med Mathisen. Jag inte tog in honom. Men en okej omgång. Det som är frustrerande här är att man väljer kaptensbindeln på Christiansen och inte på Thelin. Där är det ju många pinnar som ryker. Men vad är min rek? Jag sa ju kaptensbindeln på Thelin. Ja, jag vet. Och jag ångrar det. Eller ångrar, men det grämer. Så kan man säga. Fint, man märker också att du är lite ny i fantasyvärlden. För sådana här grejer, det är klart att man grämer sig alltid. Mm. Men det är också lite bara att man måste släppa det bara. Ja. Det, man kommer inte så jävla enkelt. Nej, men jag är fortfarande inte där när Thelin drar in målet. Ja. Alltså då vill jag ju slå... Jag vet banka huvudet i... Men okej, men så här då. Var du nära på Binla, Christer? Ja, det stod mellan de två. Okay, ja. Men det är inte så att jag jublar när han gör 2-1 i 90-ånden. Där är jag inte än. Typ som premiären när vi satt här ute och kollade Malmö Kalmar, hon får straff och Thelin. Och han sätter den. Nej, man är fortfarande och lämnar ju lokalen. Man är fortfarande lite support. Av ilska. Och Todd Åkesson. Du har ju honom i fantasy. Där är inte än att jag kan jubla över att Malmö avgör en match. Men du kommer komma där. Dit kommer jag inte komma. Gala uthängningen av Todd här. Ja, men det... Men han hade sagt till det bara så att du har ju honom i fantasy. Ja. För att varför så arg. Ja. En liten win-win vill han ändå få det till. Men det är Wikheim där som man är fortsatt besviken på. Eller han var ju bra premiär, men jag vet inte, där är jag lite osäker för matchen mot Halmstad. Jag tror att Jon kommer få det tufft där nere. Så spelare som, ja, vi kommer att prata om honom lite senare. En 47 poäng, en stark start från Granliden båda första omgångarna. Imponerande, Fabbe. Ja, men det känns hyfsat bra. Det var ju faktiskt inte ett så orimligt lag heller. Det är ju lite oroväckande att du kommer nog inte gå bort dig fullt så mycket de kommande omgångarna heller. Nej, vi får hoppas det i alla fall. Men... du kommer nog snubbla bort dig lite när du kommer till dubbelomgångarna och sådär. Ja, eller det är där. Men när jag hör det här omgång 9, det är då det måste vara bra. Då är jag... där är jag fortfarande... Alltså, då har du kommit in i det. Det är en viktig omgång, men du kommer, eftersom du sitter här nu så kommer du förstå vad du behöver göra. Alltså, med tanke på hur ens egen lag och ditt lag ser ut så är det ju betydligt mindre bränder att släcka i Asans lag. Rosengren kommer ju starta i helgen. Mot Degerfors hemma. Vi får se lite vilken position han har. Sadik är ju borta ett par veckor, du vet. Så det är enkelt att bara ta ut Sadik mot någon lite billigare. Vi kommer ju komma in på det kanske. Så du har ju faktiskt ett jäkligt stabilt lag skulle jag säga. Och du behöver inte ändra på så mycket. Bernhardsson, ja, de går ju ut först i veckan. Så där får du ju se om han startar. Inga problem. Du sitter bra på det tycker jag. Jättebra. Ja, men det känns bra. Och så här, för vara, kan ju välja att vara väldigt tydlig. Vi sitter ju här varje vecka och grämer oss över beslut man har fattat. Ja. Men det är ju för min del med mycket skador och sånt så blir man ju provocerad av. Och sen om man verkligen har stått mellan två alternativ eller fel, då blir man ju lack. Ja. Men det är ju många scenarier där man som inte har sett framför sig som kommer hända också under spelets gång. Det får man ju bara försöka släppa. Man ser Gustav där i chatten frågade vad vi har på Bernhardsson som han gick ut så tidigt. Han fick ju någon liten stämpling på foten. Där fick han ut. Han var ju bäst på plan. Men man behöver inte oroa sig om man har Bernhardsson, Gustav, för att vi kommer få elvan i Elfsborg. Så det är bara att sitta lugnt i båten där. Och där också, han har ju inte fått gång poängproduktionen än. Men jag tror där kan man vara lugn. Ja. Han ska ju hänga två mot Varberg. Han har ju två jättelägen. Så det där kommer komma. Han är het. Han är bra. Nej, Elfsborg måste ju göra mål i alla fall. De står ju på noll mål. Ja, nej precis. Men de skapar ändå hyfsat med lägen. Och premiär mot Häcken tycker jag ändå att de gör en okej insats. Vi kollar på Sabris lag, eller? Ja. 40 poäng. Alltså jag vet inte hur jag skramlade till 40 poäng till slut. Men nej men det är ingen kul start alls. Skulle jag säga. Jag är så snett på det i hur jag har byggt upp mitt lag. Alltså det vill säga att jag har en helt obefintlig bänk. Och visst, Rönnberg absolut. Men det var ju aldrig en gubbe som på något sätt man hade tänkt att starta. Det var en 4-0 gubbe som man bara hade där för att man skulle ha... Jo, men nu när du har honom där han spelar, då är det ju bra. Nu, då är det bra, absolut. Men nej, kapten spinner på Sadik.
Jag kan inte säga, även om matchen slutade, även om Häcken gjorde 3 mål, så kan jag inte sitta här och säga att jag tycker att jag var rätt på det sett i matchbild. För att det var inte Sadiks matchbild det här. Alltså, den vänsterkanten var ändå ganska stark som Bayern ställde upp med. Han kom inte alls till några farliga lägen. Det var mer att det kom och hände grejer från Häckens vänsterkant. Så sen när han också går ut skadad, det var ett totalt haveri. Widell Zetterström sätter köpare i hjulet med sin utvisning. Ja. Och man får se att det är Wikheim som ska gå av. Total ångest. Mm. Andreas Johansson var jag lite inne på redan förra veckan. Att jag gillar ju inte att han går ut och tar alla inkast. För det är på fasta situationer. Mjällby är tunga. Johansson, ja. Ja, Alexander Johansson, ja. Precis. Mm. Jag ser alltid något annat förnamn på honom. Men Alexander Johansson. Så, det grämer mig något fruktansvärt. Att jag inte sitter med Isak Kiese Thelin. När det var en gubbe som jag hade hela vägen. Mm. Fram till att jag fick se. Fram till att vi fick Malmö 11 mot Kalmar. Och Nanasi starta. Och jag gör ändringen. Och tar in Berg och Nanasi istället för Wikheim och Thelin. Det grämer mig så mycket. Och jag kan ju erkänna. Frikortet är iklickat. Ja, spännande, för att man blev ju sugen. Jag är också väldigt besviken på vissa val som jag gjort. Jag hade också Isak Kiese Thelin väldigt länge och ändrade mig typ 10 minuter innan deadline, vilket var väldigt dumt. Men jag kommer nog ändå inte klicka i frikortet, tror jag. Den här Göteborgsmatchen, även om Blåvitt är usla, det är Göteborg borta, alltså de kommer göra allt för att bara kriga sig till ett kryss åtminstone och kom undan med heden i behåll. Jag tror att de får med sig ett kryss mot Malmö. Ja. Jag tror att det är en sån match de kan typ upp. Sen tycker jag att det är seriens sämsta fotbollslag, men och man ska nog inte ha så många spelare därifrån. Nej. Men jag tror ändå mot Malmö kan de... Ja. Men i mitt fall så blir det också någonstans, fantasy ska vara kul. Jag känner så här, jag började kolla, vilket lag, vad är det för gubbar jag vill ha? Vart är min väg dit? Det är väldigt långt. Det blir så här, ångestlag den här omgången, ångestlag nästa vecka. Och sen kanske jag börjar hitta in i gubbar som jag faktiskt vill ha. Sen ska jag helt ärligt säga, man har inte fått så mycket svar efter 2 omgångar. Det har man inte fått på hur lag presterar. Jag tänker så här, till exempel AIK, jag tror inte att de är så dåliga. Nej. Men där kommer jag inte plocka in gubbar till exempel. Så jag ska inte säga att det har inte varit superlätt heller att sitta nu med frikortet. För att det finns ett par gubbar... Man känner så här, nej men jag hade velat se lite mer. Mm. Jag förstår lite hur jag tänker. Mm. Det är så här, och vi kommer komma in på de gubbarna på rekarna. Men, ja. Så det är lite huvudvärk ändå med frikortet. Jag förstår det, för jag vet inte om jag har fått riktigt alla svar som jag vill ha heller. Det känns inte som att säsongen har inte riktigt satt sig än. Men jag tror Svamp Doria där har en någonting rätt där med Erik Ahlstrand. Jag tror att han kan bli säsongens fantasy-spelare. Jag tycker han ser... väldigt bra ut. Alltså han jobbar hårt, springer över stora ytor. Som Viktor sa, har fått en ganska fri roll och kan göra mål och ha ett bra flyt i steget också. Alltså han är en allround spelare. Mm. Ja, kostar 5,0 också. Du kom till de viktiga fantasy-grejerna där till slut. Börjar med att prata om att han jobbar hårt och springer över stora ytor. han kan bli genombrottsspelare i Allsvenskan, men det är frågan om han blir fantasy-spelare. Men om man gör mycket poäng så kan han ju verkligen bli fantasy-gubbe också. Eftersom, han gör 8 mål i år. Ja, det är taget. Absolut. Men för att kosta 5,0 så är det ju kanon. Spelar som 10 för 5,0 kommer vara tokig. Ja. Svamp Doria, ruggig vänsterfot också. Ja, men han finns ju i frikortsbygget, det gör han. Men vi får se lite vart det landar. Mm. Mm. All right, vi ska se om vi kan få tag i Vukojevic snart då i Degerfors. Men vi börjar med att titta på studiokampen och se hur den ser ut här då. Den här lite komprimerade studiokampen, vi har ju lite olika ligor här på Dobb. Men här är den som vi kallar för studiokampen i alla fall. Och då har vi David Fjäll som har fått en drivstart. Mm. Ja, Traoré och Kiese Thelin har han. Ja. Och han har också Erik Ahlstrand för övrigt. Ja. Mm. Nej, men han har ju startat jättebra. Det kan man ju tycka är konstigt när han sitter på någon jävla ö i Filippinerna. Man kan ju hoppas på att wifi skulle suga, men det gör det ju inte. Nej. Det här är ju tecknet på att han kan ha tillgång till internet. Ja. Att han har bra poäng. Så när han inte svarar i våra andra gruppchattar, men hur fan har du uppdaterat kaptensvalet då? Så nice att man ligger 3 poäng för spökskeppet. Oh. Spökskeppet tog ett par pinnar, alltså, det är nästan 10, det är 7 poäng med. Det känns som att Fjäll kan bli lite årets Häcken. Man bara väntar på att det ska
liksom rasa lite, men nej, det kommer men, aldrig. Ja, tror du det? Nej, det tror jag inte, men raset kommer ju. Ja, va? Ja, kanske. Spökskeppet ligger ju alltså. Ja, men tog ju ändå mer poäng än vad både du och jag så vi gjorde. Så att men då ska vi också säga att nej, men spökskeppet har ju också Simon Gustafsson som är skadad. Och jag ska vara helt ärlig, spökskeppet Oskar Pettersson, han ska minst en balja mot Malmö. Ja, sådana lägen han brände. Den nicken. Man håller nästan mer på spökskeppet än sitt eget lag. Ja. Brännsson ska vi döpa om han till. Ja, precis. Ja, men så ser det ut i alla fall. Man får väl säga att Fabbe och Fjäll har gjort ett ryck. Ja, lite redan ryck. Efter två omgångar. Ja. Men det som är betryggande för mig är att det är just du och Fjäll som har gjort det här rycket. Ja. Nej, men alltså Fabbe har mer koll än vad du tror. Ja, jag vet att Fabbe har stenkoll på fotboll. Och jag säger Erik Ahlström, det är ju fantastisk fotbollsspelare. Men man, så här, det är ju en skillnad att spela fantasy. Ja, men nu sitter han ju här. Du känner betryggande när jag nämner att Erik Karlsson jobbar över stora ytor. Yeah. Då vet att, jobbar hårt och, över det, stora ytor. Ja, då vet man att det är en anledning för mig att ta in honom. Men jag kan borde säga så här. Kaptenar inte du Ahlstrand någon gång under de här, med tanke på att ni bär samma efternamn, då är det lite pinsamt. Ja, faktiskt. Alltså, grejen Ahlstrand är ju, måste ju ha Ahlstrand, eller? Grejen är ju att jag vill ju, när jag först gjorde mitt lag så tänkte jag, men nu ska jag ha ett lag som är Stocksundskoppling eller alltså många spelare, alla på något sätt. Mm. Men sen, jag måste tumma på det där i år. Nej, men jag ska gå in och vinna i år. Du har bara en regel. Och det är inga offensiva spelare från AIK Hammarby. Ja, just nu är det. Den kan också ruckas på mer sen att jag ligger i bra läge. Okej. Okay. Jag försökte få in att han inte ska ta in Bizarra någon gång, men han köpte det inte. Ja. Men våran stora liga då, fotbollsmorgon stora liga. Mm. Där leder Jonathan Helgesson. Och vi fick se en kort sekund, sen försvann den. Men Jonathan Helgesson leder. Mm. Och sen har vi ju Martin Johansson två. Det har hänt grejer i den här ligan. Ja, alltså jag... Oskar Pettersson är inte längre med, som vi pratade om förra veckan. Klart. Och inte Wilmer Odefalk heller, va? Nej. Men jag ska säga så här. När jag gjorde mitt fika har man ju gått in och kika lite på i vår stora liga här. Vilka som leder och vad de har för gubbar. Och det, jag ska säga så här, jag ska inte ta ifrån dem någonting, men det är ett par chips som har dragits i toppen. Det är parkera bussen och det är dubbla kaptener. Och då kan jag känna så här, när det kommer dubbelomgångar och andra gånger, när de drar chippet redan nu, är det bara för att få en liten shoutout här eller att man leder? Jag vet inte, men jag tror till och med att Jonathan, om du klickar på han, jag tror att han kan ha... Han drog inte, nej, men någon av dem, flera där har dragit ett chip, så... Det får man ju göra som man vill. Men det som är lite intressant här är ju lite som jag noterar. Wilmer Odefalk, han halkar ner till 14:e plats från andra plats. Men han har tagit 56 poäng. Ja. Vilket ändå är en ganska bra skår i vår liga i studiekampen. Mm. Vi landade ju på knappa 40, eller jag gjorde i alla fall. Och han hade helt enkelt spelare. Men det tyder ju på att det är många man ser de där skårorna där. Man måste ligga jävligt högt. Känns ju som att alltså, de som bara bindlade Kiese Thelin eller Traoré. Ja. Alltså det är där... Mm. Mm. Ett rätt kaptensval väger så tungt. Jag menar så här, Fabbe gör ju en superomgång om han bara bindlar rätt. Men han, som många andra, bindlar ju fel. Fel. Mm. Jag kan säga att David Fjäll ligger faktiskt på... Ja, jag tänkte ju. Han var så nära och topp. Ja, han ligger alltså på plats 43 i fotbollsmorgons stora liga. Så han har börjat starkt. Sen ser jag även Jimmy Jonevret. Ja. Mm. Jimmy Jonevret i ligan. 18:e plats. Oj, vi blir en stora liga. Ja, precis. Så grattis till både föräldraskapet och 18:e platsen i fotbollsmålens stora liga. Frågan är vad man grattar honom mest för. Ja, precis. Jag skulle säga 18:e platsen i fotbollsmålens stora liga. Nu så ska vi prata med Degerfors anfallare Dejan Vukojevic. Välkommen till fotbollsmorgon. Tack så mycket. Hur är läget med dig? Jo, det är bara bra. Hur är det själva? Det är bra. Mm. Fabbe här var ju på plats mot Halmstad. Jag rekade dig i fantasy, jag var tvungen att åka ner. Mm. Du kom ju till många lägen. Eller många halvlägen. Ja. Ett mål borde du ha haft. Ett mål ska jag göra i alla fall. Ja. Där när Rasmus tar in returen. Där ska jag sätta mig i alla fall. Just det. Men jag har inte bytt ut dig. Du har mitt fulla förtroende. Det är bra. Och löste väl ändå en assist också, va? Ja, ja. Ja. Mm. Så att poäng kommer. Två om du räknar fantasy. Ja, två till och med. Fantasy-assist. Ja, just det. Ja, men det är det vi räknar. Ja, det blev ju 9 pinnar, så det är ju ny med.
9 pinnar får det vara väldigt ja. Men vad säger du om din egen start här på säsongen och Degerfors? Den har varit bra. Mycket bättre än förra året. Både för laget och för mig. Skönt få en vinst tidigt. Och inte åka på 6 utan vinst. Eller 6 förluster utan förra året. Sen för en egen del. Jag har kommit in i det mycket bättre som anfallare. Som alla vet redan, det är inte min riktiga position. Men jag känner ändå att jag har kommit in i det på ett mycket, mycket bättre sätt. Och blivit matad med bollar på ett helt annat sätt också. Så det har varit bra, det är bara målen som fattas nu. Ja. Mm. Jag tycker faktiskt att man tittar på era matcher och även under försången. Och, ja, men man kan ta hösten också, att ni känns mer självklara. Ni känns lite tuffare som lag. Håller du med om det? Ja, absolut. Mentalt och sen mer sammansvetsade. Vi har ju ändå ett år nu tillsammans, många av oss. Och även om vi tappade många äldre spelare och kanske erfarenheter, så har vi ändå spelat ihop oss. Och, som säger, vi känns mer säkra det vi gör. Mm. Mm. Ja, verkligen. Mm. Men alltså, du pratade ju där om dina avslut och att du borde kanske göra ett par fler mål. Alltså, jag är sån här som gillar lite statistik. Och du ligger ju i toppen här bland anfallarna i serien. Alltså, du har flest avslut per 90 minuter. Du är trea i, om man vill prata, såna här XG, expected goals. Alltså, vad är det så här? Är det bara skärpan som har varit där, eller är det någonting annat du behöver gnugga på? För att det, som du säger, det kommer till mycket lägen och... Det är också en egenskap i sig. För sig. Ja, exakt. Ja. Det är ju positivt. Men jag tänker om det är någonting han känner att han måste kanske gnugga mer på för att sätta dit den där bollen. Kanske ta lite längre tid på mig. För jag tror, typ nu sist, den här Rasmus gör målpreturen. När jag kollar i efterhand, alltså jag kan nästan runda spelaren. Ta en till touch och passa in den. Men jag tänker, shit, jag måste ta på ett avslut. Så jag kan stressa upp mig i straffområdet för mycket. Jag tänker att hellre få till ett avslut än att försöka dribbla eller någonting och sen tappa den och inte få ett avslut alls. Så ha lite mer kila, så tror jag det kan bli många mål. Ja, alltså varför jag frågade var ju bara så här. Alltså, efter 2 omgångar så tänkte man väl inte att en Degerfors forward skulle vara i topp på liksom... Allt vad det kommer till avslut, skott per match, expected goals. Och det betyder ju bara att jag tycker att ni chockade i alla fall mig med hur ni spelade mot Bayern. Alltså väldigt offensiva och fina i offensiven. Så jag är ju väldigt positivt överraskad av hur Degerfors har sett ut i år. För ja, starten förra året var ju kanske bland det värre man har sett. Det var ju total uppförsbacke. Så... Men är det någonting som ni verkligen jobbar på också, att försöka spela väldigt offensivt? Det gör vi. Och det har vi gjort redan förra året också, i början med. Vårt problem var försvaret förra året. Vi försökte gå i hög press på våren och det bet inte alls. Och då åkte vi på många baklängesmål och egna misstag och så. Men nu har vi blivit lite mer cyniska och lite mer... Ja, vi sitter lite lägre ner och det passar oss mycket bättre. Vi kollar sista 10-11 matcherna förra året. Vi har inte en enda förlust. Nej. För vi spelar så. Hur spelar du själv fantasy? Nej, faktiskt inte. Varken fantasy eller FIFA eller någonting. Nej. Jag har spelat i VM och EM. Men, ja. Jag tänkte att du skulle, hur du skulle sälja in dig själv. Om det var liksom en audition här, att du skulle sälja in dig själv i ett lag. Jag tycker ni är ett bra jobb. Ni är där uppe på topplistorna på de flesta. Mm. Som skärpan kommer komma, då vet ni att målen kommer komma. Ja, ja, absolut. Ja, sorry. Finns det någon annan spelare i Degerfors som du tror kommer ha en fin säsong som man skulle kunna kliva på i allsvenskan fantasy? Många faktiskt. Nu frågan. Nu kan jag inte priserna på dem, men nej. Örqvist tror jag kommer att ha bra som. Karim Amar borde vara ganska billig med tanke på att han är ny. Ja, precis. Det är han eller Elias. Nej, men de är på varsin kant. Ja, exakt. Ja, ska vi ha båda? Full fart degen. Ja, exakt. För Mamar... Men fantasy är mest alltså, bäst för offensiva spelare, eller hur funkar det? Ja, men, ja absolut. Vi kan gå igenom hela regelboken här för dig. det är ju bra om man träffar rätt på spelare som gör mycket mål, assist och sådär såklart. Så att Mamar kostar ju bara 4,5
Hussein är lite dyrare, han kostar 5,0. Och Mamar känns ju väldigt offensiv till en början, trots att han står som försvarare då. Så att han känns ju ganska intressant. Ja, för han gör ju hajde mål nu. Och så har han ju 2 mål under försäsongen. Han gör flera assist, så jag tror ni kan få många poäng från honom. Ja. Bra inlägg också till dig. Han har ju en fin fot. Exakt. Och det var man... fot, jag tror han kan få in många assist också. Exakt. Men visst är det du som tar straffarna? Jag har fått ut någonting av det. Vi pratade med Granat innan. Han vill inte heller avslöja om det alltså att ta straffarna. Jo, men det tror jag. Det känns ändå som att det finns Campos kanske skulle kunna ha väl en bra hälsa. Sluta med Campos. Det är alltså, jag vill ju att Bukujevic ska ta dem så att jag kan plocka in med gott samvete. Men... jag vill först få en straff. Vi har inte fått straff. Så jag kom till klubben. Alltså, så vi börjar med det. Fick ni ingen straff förra året? Inte en enda straff på 30 matcher. Det är sjukt ju. Ja. Det är faktiskt ruggigt. Ja. Tycker du att domarna ger storlagen favör i matcherna? Ja, det är de. Ja. Det är ingen hemlighet. Vi måste få, alltså, vi måste bli kapade och stryka foten för att få en straff. Medan andra kan lägga det. Ett benbrott i straffen. Tydligen räcker inte ens det. Inte ens det, så vi får se. Först få straff, sen kan vi ta det. Men du Dian, jag måste bara fråga dig också. Fabbe har ju redan lyft in det i ditt lag. Jag är lite sugen på att göra det också. Jag funderade bara efter första matchen där på Tele2. Då klev du av efter 68 minuter. Fick lite mer speltid där mot Halmstad, 74 minuter. Det är ju, du kan göra mycket på 74 minuter. Men man vill ju också ha de här spelarna som spelar 90. Så man känner att man maxar sin möjlighet att få poäng. Tror du att vi har några 90-minuters insatser här som ligger i korten framöver? Eller vad säger tränarna? Ligger du där och nosar på 75 hela tiden? Alltså det har de inte sagt någonting om. De sa inte till mig innan någon av matcherna att jag skulle bli utbytt. Nej. Så helt ärligt kan jag inte ge något svar på det. Men jag är ju redo att spela 90 och jag gör något mål så kanske jag stannar på plan längre. Ingen aning. Mm. Ja, vi får se. Men som sagt, 74 minuter eller 68, det hinner man göra ganska mycket också. Ja. Men Mjällby nästa då, Dian. Vad tror du om... Det är ett ganska tuff match att åka ner till standarden. Ja, absolut. För oss är varenda match tuff. En seriefinal typ. Men nej, de är tuffa att möta. Och, ja, men jag tror att vi har ändå en bra chans. Vi visar ändå... Gör vi vad vi kan, vad vi ska göra, så kan vi spela mot alla lag. Vet du vem som gjorde mål där förra året för Degerfors? Klart jag vet. Bra. Han är helt mot Mjällby. Det är så bra att veta. I 77 också, så då vet tränarna. De kommer inte byta ut den i 75. Då vet 2 minuter till så pangar den in den med en man mindre. Ja, gör ingen mål här matchen, då byter ut dig. Det räcker med 2 assist också. Ja, det är sant. Assen blir bra. Fan vad du spiker för mycket nu. Assen blir bra. Ja. Ja, men kul. Roligt att prata med dig, Dian. Och ja, lycka till mot Mjällby nu. Tack så mycket. Stort lycka till. Ha det bra. Tack. Tack. Ha det fint. Hej. Ja, men, ja. Jag gillar dem som fan. Mm. Ja. Supertrevligt. Superhärligt. De är bra medietränade i Degerfors tycker jag. Mm. Nej men alltså fan, jag fick bra feeling här. In i frikortet bara. Direkt. Ja. Spännande. Det är kul också det där med... Att både Viktor och Dian var... De vill inte riktigt säga vem som tar straffarna. Men varför inte det då? Men det som är fördeligt honom är ju att... Han vet ju inte. Alltså, han inte är ju, jag tror det är viktigt år. För Degerfors att han kom in i målprotokollet. Att han gör mål. Mm. För att tittar man på laget generellt så är det inte så jättemånga jag ser ska göra närmare 10 mål. Det är ju Vukojevic. Mm. Och då tror jag att om det blir straff så tror jag att han har goda möjligheter att ta den. För att komma igång med målskyttet. Ja. För att det blir ju så att när du kommer till många målchanser, till slut måste du börja mål också. Mm. Så jag tror, nej, men en straff. Men de kommer inte få en straff. Det är ju... Nej, men det är också, det jag gillade med båda de här intervjuerna vi hade, det är att vi fick också lite, ja, men lite inside av, alltså att han säger att Mamar, väldigt fin spelare, 4,5. Mm. Granat lyfter upp, vad heter det, Ahlstrand, och det är en 5,0-spelare, så att vi hittar ju de här spelarna också. Det är kul att höra från,
För vi ser ju bara att det rillar in fantasypoäng, men att det faktiskt också stämmer att de är så. Mamar känns ju faktiskt riktigt bra på det, tycker jag. Ja, och han är ganska bra. Alltså han slår inlägg från överallt. Ja. Han har en jättefin vänsterfot. Mm. Så han kommer ju slå mycket inlägg. Sen i en sån spelare så kan börja spela mittback om det krisar också. Ja. Men du var ganska positivt överraskad av Örqvist också, som Dian nämner. När du såg han känns väldigt, han är ju en av de spelarna som personifierar hårda Degerfors, tycker jag. Okay. Sen om han kommer göra så mycket poäng, det vet jag inte. Men han, det är en bra spelare. Och används högt upp, så. Springer mycket, täcker stora ytor. Ja, men nu använder du det som så här att han kanske inte gör så mycket poäng. Nu gör han ju mål i helgen, så han kanske motbevisar mig. Ja. Mm. Nu måste vi gå in på en rekommendation. Ja. Jag tänker att vi kan prata om alla matcher under tiden som vi går igenom våra rekommendationer. Det kan vi göra. Och Sabris första försvarsrekommendation då, det är Arvid Brorsson i Mjällby. Verkligen. Det var ju en gubbe som stack upp här. Alltså när man var... Alltså det var ju... Om vi säger så här, man kanske bara längst ner på listan av försvarare man tittade på när man tittade på Mjällby inför. De hade Stål, Rösler, Noah Persson, kanske Ile. De här gubbarna gick ju före. Vi såg första matchen. Vem är den här nummer 3 på mitten? Ja, vem är han som är så jävla bra på fasta situationer för Mjällby? Nej, men han står ju som back på spelet. Kostar 4,5. Inte vald av så många. Men spelar mittfältare och är en sån som ska fylla på i boxen. Så tänkte man, okej, ja, men första matchen kanske hade lite flax. Nej, andra matchen likadant. Han är ju där. Han är inte den som skarvar bollen först. Utan han är den som ska plocka upp andra, tredje bollen. Och det är han ju riktigt, riktigt bra på. Han är stor, han är stark, han är lång. Och Mjällby kan hålla nollor. Så det är en dunderspelare att ha. Sett ifrån alltså de egenskaperna och vart han befinner sig på planen. Vi har till exempel Stålan som också som backspelar forward. Jag vet inte om jag ska ta den när jag ska varna, men jag är lite så här, jag måste få in en varning kring Mjällby också, för att Otto Rosengren är spelklar. Jag tror att Brorsson har spelat på den positionen som Otto Rosengren spelar på. Kan tränarna flytta på honom till bänken? Absolut inte. Så hur kommer den här rokaden i Mjällby se ut? Mm. Det är ju någon som kommer behöva flytta på sig. Är det Rösler? Går Brorsson ner som mittback? Är det Stål som går ut som wingback igen? Och Otto Rosengren spelar forward och Arvid är kvar på mitten? Vad tror du? Jag frågar du mig, och det gör du ju, så tror jag att man petar ut Stål som wingback. Har kvar Arvid på mitten och spelar Otto Rosengren. Högre då är det Persson eller vem? Nej, men jag tror att de har kvar sin Eile, Rösler och Tom och Pettersson som sina tre backar. Arvid är kvar på mitten och Otto går upp på stålplats och Herman Johansson får sätta sig på bänken. Herman Johansson blir det då? Just det, så blir det. Det är något jag tror, för att Otto ska ju spela. Det är Mjällbys nästa försäljning och då vet man att han spelar. Men man kan ju inte sätta Arvid på bänken efter de här två insatserna. Det gör man ju inte. Nej. Men går han ner som mittback, då kanske det inte är lika intressant. Kristoffer Lund. Ja, men vi pratade lite om honom förra veckan. Och det är just för att jag tycker att man bör ha en Häcken-försvarare eller en Häcken-ytterback i sitt bygge. För att de kommer till så mycket inlägg och... Och nu kommer Assen också. Ja. Och de kommer hålla nollan snart. Ja, nej men precis. Och, liksom, de höll ju nollan. Ja, precis. Och de bara sköljer över motståndarna och... ytterbackarna kommer till mycket inlägg och eller Häcken har många spelare i boxen, så han kommer göra mycket poäng. Och sen så tror jag inte att Häcken kommer släppa in så mycket mål heller generellt. Så Kristoffer Lund tycker jag är en 6,0 är klart värt priset för honom. Offensiv, defensiv bonus tog han första matchen, offensiv bonus andra matchen, så han tar ju bonusar också. Så. Ja, alltså de är så, jag vet inte, det jag måste ha in 3 Häcken, det är... De är för bra. Men utan imponerat så är de 3-0 mot Hammarby. Alltså, pass, liksom. Jag vet, men jag tycker att de blev lite sämre utan Sadiq i andra halvlek. Men, ja. Jo, ja, men de har bra alternativ att skicka in där istället för Sadiq. IMO. Uddenäs. Exakt, till exempel. Men de kan ju skicka ut Traoré på en kant också, så skickar de in Ola Kamara centralt. Exakt, och med Kamara i boxen, då kan du också... Kan man lägga de här lilla båginläggen. Fan, Traoré på en kant vill jag inte ha! Nej, då tar jag inte in. Det kommer ju vara bra där också. Men vidare till mittfältare, då har vi Simon Skrabb i Kalmar. Mm. Det är kul att jag gillar Victor Lind, för att jag hade Victor Lind först och sen kollade jag lite. Så tog jag in Gillar den inte lika mycket, Lind.
Vill du börja med Lind? Ja, men det kan vi göra. Nej, men jag, det blir lite, du rekar det, om du inte gillar. Ja, men det, nej, jo, alltså. Det är ju min rekommendation från nej, början. Nej. Det, ja, jo, du tog, men jag okej, så här. Jag gillar den, för jag tycker det är en bra spelare. Han kommer till en bra i Peking, kommer vara en nyckelspelare. Men det blir lite att man blir lite förfärgad för en insats mot AIK av hela laget. Att man tänker, många tänker att ja, men nu är Norrköping på gång, nu kommer de bara få en rejäl fart efter den här segern. Men jag tror att de kommer få det ganska tufft mot Värnamo hemma. Jag är inte säker på att de vinner den matchen. Men Linden då gjorde mål när det hackade mot Sirius. Gör en väldigt bra match mot AIK också. Så ska ju sägas, precis som du säger, att det var ju inte han. Om det är någon man plockar upp från matchen mot AIK så var det inte Lind. Utan det var ju Traustason eller Sigurdsson eller alltså, Totte Nyman. Så att han var ju bra. Ja, men alltså, om man pratar poäng. Men det är ju målet han gör mot Sirius. Och sen har han den här matchen. Och framförallt så måste vi nämna hans pris. 6,5. Du hittar inte så där många billiga mittfältare. Precis, och det där är... Priset är bra på Lind. Där är också en spelare. Han har tagit mest avslut av alla hela serien. Jag tycker första 30 på Friends är han helt briljant. Dock är det kanske lite avslut som går i tech. Han har ändå åt igenom på sig hela matchen också. Men får honom utbytt. Jag tycker att Lind... Nej, men han har det här lite där jag tycker att... Lite light, Levi. Alltså han gillar ju att gå in i banan, slå den med vänster. Man vet också att fan, han kan alltid slå. Nyman är alltid där i boxen. Jag tycker att det här är en bra rekommendation. Alltså för kollar ut sett ifrån priset, sättet att han spelar 90 minuter, sättet självförtroendet han har är att han tar mycket, mycket avslut. Jag tror det kommer komma väldigt mycket poäng från den här Victor Lind framöver. Så jag tycker inte att... Nej. Jag är inte lika... Visst, man kan vara färgad mot den någon gång, men de ska möta Värnamo hemma. Ja, den är tuff. Den kommer de, tror jag, inte vinna. Men den vinner de också med 3-0. Nej, det gör de aldrig. Jo. Det gör de aldrig. Jag håller Värnamo som ett favorit i den matchen. Men jag tror... Ja, men på sikt tror jag att det är en bra spelare. Han kommer vara bra i Allsvenskan. Ja. Och han kommer nog stiga lite i pris också. Var det lider. Ja. Mm. Ja. Simon Skrabb. Mm. Nej, men alltså nu har jag sett Kalmar i två matcher. Första matchen mot Malmö är inte alls, det är inte hans typ av match överhuvudtaget, där Kalmar ligger otroligt lågt, men han får ta ett mycket större ansvar nu när Oliver Berg och Nanasi inte finns kvar i Kalmar, och det passar Simon Skrabb väldigt bra. Han är en spelare som kommer liksom i andra vågor och fyller i boxen och får de här inspelen. Det är så han gör målet förra matchen. Han tar alla fasta situationer. Så det här är en spelare... Alltså Kalmar är fortfarande bra. Alltså Kalmar var... Göteborg är ju inte så bra lag. Men Kalmar gör precis det de ska göra. Och jag tror att likt Oliver Berg så kommer Simon Skrabb i år ligga bakom väldigt mycket Kalmar. Och få en 7,0 mittfältare i Kalmar som tar alla fasta. Fyller på i boxen. Det här är en spelare som jag tror faktiskt... Nej, men alltså, han har inte tagit så mycket bonus, men jag tror att bonusen kommer rulla in, målen, assisten kommer rulla in, och fine, Häcken borta, inte hans match, men schemat efter. Det är du inte någon gång tidig? Kanske jag är, men nu vill jag komma till min poäng. Ja. Har du ett bra lagbygge? Till exempel, faktiskt, vi kan ta upp Arsons lag här. Du har Sadik. Han kostar 9,5. Du sätter in Skrabb. Du behöver inte spela Skrabb mot Häcken. Han har ett ganska funktionellt lag ändå. Där har du sparat väldigt mycket pengar. För vi vet att så här. Jag tror inte att Häcken kanske gör 3 mål på Kalmar. Kalmar är bra defensivt. Och de kommer spela ganska lågt mot Kalmar. Så ha Skrabb in där. Spara mycket pengar på banken. Sen har du ju Skrabb hemma mot Halmstad. Jättefin match. Sen borta mot Varberg. Fin match igen. Så det här är ett val för dem som... Kanske sitter och tänker, måste ta in Larsen? Jag måste ta in Larsen bara för att Sadiq är out. Nej, det behöver du kanske göra mot Kalmar hemma. Utan tänk några steg fram. Mm. Jag tycker att det här är för ett lag som Kalmar som är topp 8 lag i serien. Så tycker jag Skrabb är den bästa spelaren. Och en sån spel kostar 7,0 ett bra pris. Mm. Anfallare, då har vi Totte Nyman till att börja med då, Sabri. Ja, men vad ska man säga? Skadefri försäsong lika med skyttekung. Det är väl så han brukar jobba. Och så här, jag tror att många är lite ärrade av Totte Nymans skadehistorik senaste åren. Alltså, i alla fall de två åren som jag har spelat fantasy. Att man är alltid rädd att han går sönder och det är inte så bra. Och det var Adegbenro som fanns där. Men nu har han en skadefri försäsong. Och han ser riktigt
riktigt het ut. Alltså vi pratar om att han borde kanske ha två, ibland tre mål mot AIK. Ja. Så pass het han har. Ja, och grejen är, man kan stirra sig blind som Australien inne på att AIK var dåliga. Men Norrköping är ett lag som kommer inte sätta Nyman i lägen. Och han är där. Alltså han har, som vi var inne på, Arne Sigurdsson, Trautarsson, Lind. Det är fortfarande spelare som kan ge honom bollen. Så att jag tror att vi får se en Totte Nyman som faktiskt kommer ligga i toppen av skytteligan det här året. För att han har en skadefri försäsong. Och jag tror att han kommer smälla in bollar i år. Och det är av premium forwards som finns, så är det ju han och Tillin som är topp i min bok. Så ja, självförtroende på Nyman, och det är bara in med honom om man kan. Mm. Nikola Vasic då? Ja, nej, men det är lite så här Vukojevic-typen. Stor anfallare som ska trycka in bollen i boxen. Hade ju ett jätteläge mot Malmö när han sköt i stolpen. Där kort efter de tog ledningen. Jävla fint avslut egentligen. Och verkligen. Och jag tycker ändå att BP, de gör en rätt bra match mot Malmö. Jag tror att de kan störa Elfsborg. Om de spelar sitt spel. Och jag tycker han är lurig med sin... Med sin fysik där inne i boxen, så tror jag att han kan göra en del mål. Och, jag upplever BP som ett plastlag också. Alltså, ja, men när det kommer till konstgräset. Verkligen. Med tanke på att de spelar hemma på Grimsta. Och nu är det borta på plast också. Ja. På Borås Arena. Och Elfsborg är inte övertygat jättemycket första matchen. Nej, och sen har de ändå hyfsad yttrar. Alltså med Oscar Pettersson. Kosic som kan komma till mycket inspel. Jensen kommer runt. Så jag tror ändå att det kan finnas ett mål här för Vasic. Och inte valde jättemånga heller. Sen är det ju schemat som är otroligt fint för BP's. Ja, men då måste ju poängen in också. Ja. Då måste ju de här leverera. Sen ska jag ju säga att det kommer några gräsmatcher. Så vi får se om de kan hantera det också sen då. Men det är på pappret i alla fall. Mjällby, Halmstad, Värnamo, Blåvitt hemma, Kalmar, Varberg, Sirius. Sen blir det tufft, men ja. Förutsättningar finns. Ja, men absolut, och det är ju så. Ska du inte tänka dig att du ska spela med tre forwards varje match, då är det Vasic ett bra komplement. Han gjorde en mål i kuppen mot Djurgården, va? Norrköping på tränings. Ja, det var det. Ja. Alltså genrepet där. Starkt mål. Så här, du vet, han håller undan motståndaren och nickar in den. Så han kan göra mål på olika sätt. Jag tror att jag har ju sett han i Akropolis när han sparkat in bollen. Men det är en annan division. Det här är en varningsflagg som jag inte uppskattar. För jag har nog mitt lag, Sabri. Det är Stefano Vecchia. Ja, men om jag frågar så här. Då frågar dig och frågar alla som. Är du nöjd med Vecchia? Så här långt. Det är lite kul. Det går på den där bilden på sätt. Typ. Ja. Alltså som veckjägare. Alltså, han har ju tagit tre poäng i båda matcherna. Ja, men är man nöjd med det man ser? Det var 4-2. Nej, alltså jag hade ju velat byta ut dem om jag kunde. Ja, exakt. Och det är lite min varning här. Jag är inte helt övertygad än av Stefano Vecchia. Alltså det är så här, de har mött två lag som har stått väldigt lågt. Det är inte alltid så lätt att luckra upp sådana försvar. Mot BP vart det ju lite svängare. Ändå tycker jag inte att han riktigt har hittat den här kemin och den här kännedomen av hur alltså hans kamrater spelar. Och det känns lite som, om jag ska vara helt ärlig med Malmö, det känns att de här nya spelarna som har kommit in, Tali, Vecchia, Nanasi, de vill visa så mycket när de har bollen att de glömmer ibland det här enkla. Att de glömmer att man bara kan kombinera och ta sig förbi. Det kan bli lite för mycket kladdande. Det kan bli lite för mycket att man löper i varandras ytor. Därför är jag inte helt övertygad om att man ska slänga 10 miljoner på Vecchia. För att då tycker jag, som sagt, och det har jag redan varit inne på, att Kiese Thelin och man går upp en miljon till AC är bättre alternativ. Så jag är inte helt övertygad där. Kommer det komma poäng från Vecchia? Det är dock övertygad om. Men inte här riktigt nu. Kan man kliva av så tycker jag att man ska göra det faktiskt. Mm. Ja. Är du nöjd med den varningen? Ja, jag köper den. Ja. Den är ju roligare än Asoro som alla visste skulle vara bänken då. Så. Bitti sen. Men det här vill jag höra. Ja, men det här är lite kortsiktigt, men jag tror att det kan bli tufft för Djurgården mot Halmstad. Jag tycker vi kan göra en svag insats mot Sirius. Och har ju varit lite så här upp och ner kommer han ju vara med tanke på den spelstilen. Men jag tycker det var lite nedåtgående trend där BP-matchen i Premier var ett litet undantag.
där han tidigare var varit svag. Så formen, jag är lite osäker kring Vikings form. Sen är han ju spetsspelare och inte jättedyr för ett lag som ska vara i toppen heller. Men, och det kommer väl att, alltså, kommer Göteborg, så där är han kanske bra att få in. Men just inför helgen så är jag inte helt övertygad om att Wikheim kommer åstadkomma särskilt mycket. Och jag tror Djurgården kommer få det tufft mot Halmstad borta. Men är han en startspelare? Är han given i Djurgården? Ja, det är han ju tills vidare. Alltså det är ändå bra för ägarna att de har honom. Vad sa du? Galna tills vidare. Ja. Men det finns ju, jag menar, det finns ju olika konstellationer där som... Men det känns ändå som att han är ganska cementerad i den elvan. Nej, men jag köper, jag förstår ju vad du menar med det. Att än så länge så har han fortfarande platsen. Men några dåliga insatser till så kommer han kanske hamna på kvisten. Och så är det väl med alla i Djurgården egentligen. Det är väl typ Oliver Berg som känns som att han faktiskt spelar lite överallt. Så han lär ju starta nästan alltid. Ja. Men Edvard Chanasoro och Wikheim kommer ju alla kunna plockas bort om de behöver. Exakt så. Ja. Okej, det här var våra två varningsflaggor i vecka och Wikheim. Och då är det dags för kaptensvalet. Och där fortsätter vi prata lite om Totte Nyman då. Du tycker att, det är intressant här, för du tycker ju uppenbarligen att det här är en bra match för Norrköping. Och Fabbe tror att Värnamo, du höll dem som favoriter i den här matchen. Ja, det är ju lite väl mycket. Men jag tycker Värnamo är ett mer komplett lag än Norrköping i sättet att spela på. Jag tror inte att man ska bli för förblindad av den här insatsen Norrköping gör mot AIK. Jag tycker att de har... ändå en del problem. Sen tror jag att den här segern mot AIK kommer bygga mycket självförtroende. Men jag tror att Värnamo är ett lag som kan frustrera Norrköping enormt mycket på Östgötaporten. Jag tror att... eller Platinum Cars kanske man säger. Men, och det gjorde Sirius på ett bra sätt. Här var det en match AIK spelar om i händerna. Och det tror jag inte Värnamo kommer göra. Jag tycker Värnamo är för skickliga för det. Ja. Och då tror jag att det kan bli så att jobbig match för Norrköping. Sen om Värnamo är favorit, ja. Men det är en tuff match. Ja. Jag tror många tänker Värnamo hemma. Ja, enkel tre poängare. Ta in Nyman, ta in Lind, ta in Sigurdsson. Men så är det inte. Nej men alltså jag... håller kanske inte det. Jag håller väl Norrköping som favorit i den här matchen. Och det baserar jag inte bara på insatsen mot AIK. Sådär. Men det är klart att de kommer med ett helt annat självförtroende in i den här matchen. Sen kikar jag faktiskt på matcherna som är. Ge mig, jag försökte ta ut några klockrena kaptensval. Tror jag att Nyman gör ett mål mot Värnamo? Ja. Han ligger högt upp av dem jag tror kommer göra ett mål den här omgången. Därutav, ett mål den här omgången på en kapten tror jag kommer vara en bra omgång. Traoré möter Kalmar. De stod upp väldigt bra mot Malmö. Kommer de ligga så här lågt mot Häcken också? Ja, de har väl också sett att, vet du vad, man kan inte bjuda dem på för mycket. Och de är ganska stabila i försvaret, Kalmar. Se ett hattrick för Traoré. Kanske inte, kanske ett mål. Alltså, du förstår vad jag menar. Isak Kiese Thelin kom från en tuff match mot Göteborg också. Malmö är ju det laget som vunnit men inte övertygat. Så jag är lite ute på vad jag tror... det kan komma ett mål ifrån. För jag ser ju inte riktigt den här klockrena kapten den här omgången. Och då tror jag att Totte Nyman mot Värnamo, han ligger högt upp i min bok för att göra ett mål. Så därför hade jag bindlat honom om jag hade honom. Benny Traoré då? Ja, finns inte så mycket att säga. Kalmar hemma. Häcken är så bra så att jag tycker man ska ha ett offensivt alternativ. Och ja, nu är han i hattrick senast och ser steket ut och jag tycker inte det spelar någon roll vilken position han spelar för. De tre där uppe kommer till mycket, mycket lägen och skapa sig förutsättningar att göra mål och poäng och ett bra pris. Benny Traoré tycker jag ska... Kan man... Han är uppe på 8,7 nu till och med. 8,7, okej. Okay. Ja, så han har gått upp över natten. Men det är ändå värt det. Ja, ja, absolut. Nej, jag skulle bara notera det att han har faktiskt stigit. Till 8,7 till och med. Sen är det väl lite sådär. Alltså jag, Värnamo får ju också spela på plastgräs här. Vet jag inte om de tycker om så mycket. Ska ju det. Gillar de plastgräs? Det är ett konstigt slag i sättet de spelar på. Okej. Ja, då så. De förlorar men, ju hemma mot Mjällby. Jag tror att Kalmar hemma kan passa Häcken också i att Kalmar som vill liksom, ja, men ta hand om matcher och kunna mästra dem på ett sätt som Häcken säkert kan utnyttja. Genom att bara spela igenom dem och spela snabbt. Ja. Och det här
Lacho spelar som Kalmar ska hålla på med. Det funkar med Blåvitt hemma. Men jag har svårt att se att kommer funka. Ja, alltså, eller så spelar de mer. Kalmar kan ju också, men det är det. De kanske ändra taktik. De kan vara, jag tyckte de var cyniska mot Malmö. Och helt ärligt, Malmö, Malmö skapade inte så mycket. Det är en feldömd straff. Sen är det såklart, sen mot Häcken måste man kunna hålla i bollen mer än 5, 10 sekunder, 20 sekunder som de knappt kunde mot Malmö. För det trycket, den vågen Häcken kommer med är bättre än Malmö. Jag håller inte riktigt med. Jag tycker inte Kalmar är naiva när de håller bollen. Alltså jag tycker ändå att de har bra balans. Alltså, alltså jag tycker inte bara för att de håller bollen så inte. Men de var cyniska mot Malmö. De låg väldigt lågt. Jo, men de är ju cyniska mot Göteborg också. Men när de håller bollen. Det är som de, jag förstår vad du menar. Ja, ja, jag förstår vad du menar. Men det är ju, alltså att komma till, till Bravida och tänka att man ska hålla i bollen och föra matchen. Det kommer inte funka. Nej, eller alltså. För Häcken gör samma sak fast är mycket, mycket bättre på det. Ja. Ja, men ja, samtidigt som Kalmars DNA samtidigt, de vill ju ja, sen, men jag säger om de vill det, men de kommer inte lyckas. Nej, kanske inte. Och det var samma som du är inne på, de mot Malmö så upplevde jag inte att de försökte det lika mycket. Nej. De köpte att det här är premiären, det är borta mot Malmö, vi får nog bara acceptera det. Och jag tror att så fall kanske de kommer göra samma mot Häcken då. Då kan det bli lite tuffare för Häcken. Även det tror jag verkligen. Även om man tror att de vinner matchen. Mm. Men det håller jag med om. Sen om jag ska, som du fick göra förra veckan, om jag ska plocka ut den målrikaste och den målsnålaste matchen, tror jag att Varberg Sirius stinker ju målsnålast. Sen är jag lite inne på att Elfsborg BP, att Elfsborg kommer kunna trumma igång i alla fall, göra en balja mot BP, men jag tror också BP kan göra ett mål. Jag tror att det kan smälla där. Och Elfsborg har ju inte gjort någon mål hittills. Nej. Men jag tror att vi kan se en målrik match mellan. Jag tror också generellt att man ska kunna lasta in några Sirius gubbar här. Jag tror Sirius tar årets första trea mot Varberg. Tycker de ser bra ut och det är läge för att de tar bra. Och Varberg är ju, man tänker ju att Varberg hemma tufft, men de var ju väldigt svaga hemma förra året. Så någon Sirius gubbe tror jag man kan ta in. Måste också nämna innan vi avslutar. Vi ska se om det, ni kan ställa lite frågor i chatten så tar vi dem alldeles strax här. Men måste säga också angående målvaktsfrågan då, att vi hade ju då Lundin som fick stå istället för Törnqvist. Vi får se vad han har för status. Kostar 4,0. Sen hade vi återigen då Olsson, David Olsson i Varberg som fick stå, och då hade vi ju Andersson på bänken, så där var det inte någon skada. Det var lite oklart varför han stod. Så var det en till 4,0-keeper. Och sen nu då, med Jakob Widén Zetterström out hela våren, så får vi se. Det känns ju som att det kommer bli Picornell, som också kostar 4,0. Och får Djurgårds keeper för 4,0, där snackar vi fynd. Bra, verkligen. Så att för dig som bygger frikort, då det är så här, det är ju Tristan Vaiho, men du får väl plocka in en 4,5 och Picornell. Ja, men Weissal och Picornell får man se om han står. Men sen kommer de målvaktsstrulet där och brukar välja varje omgång. Ja, det kan det vara värt, för att ha på Djurgårdens keeper återigen. Så här, jag kan med handen på hjärtat säga att så här, hade jag fått ett svar, för jag frågade Varberg vem det är som första keeper. Och då fick jag svaret att det är ren och skär konkurrenssituation. Mm. Det kommer vara match till match, träning till träning, vem som håller den bästa formen. Annars hade jag plockat, helt ärligt, har plockat Olsson och Picornelli i mitt frikort. Med tanke på den insatsen Olsson gör. Ja, han får ju säkert stå nästa match. Men du så vet, lär han ju stå nästa match. Men när man får höra att det är en ren konkurrenssituation, då vet man ju att fan, okej, okay, då kan det ju ändras efter 4 omgångar. Då vill man ju inte sitta med, alltså, att Vaiho ska stå och i Djurgården och Andersson ska stå i Varberg, så. Karl Igelström säger, vad säger ni om Bernhardsson som kapten? Flera chanser senast och borde lossna där snart. Den gillar jag. Jag har tänkt lite på den också. Han klev ut där med lite, någon linda över foten eller något. I like. Men han borde väl vara redo. Ja. Och jag tycker fan att den är nice. Den är nice. Vad har vi mer då? Arvid Strömberg, ska man ta in Traoré istället för Edvardsen inför den här omgången? Det tycker jag verkligen man ska. Alltså, det känns ju inte glödhet. Nej. Nej, eller alltså gjorde en bra premiär, men var inte steket senast, så har inte gjort ett enda mål på försäsongen, så. Nej, precis. Så kan, nej, inte glödhet, det vill säga. Lamin Dabo, hattrick. Ja. Det är väl läge att slänga in honom nu. Det är en jävla chansning att kliva på Dabo. Men vem vet, han kanske ska rotera så pass mycket att det är han som får på chansen. Gustav Kranz är Fabbes gubbe i Sirius. Jocke Persson från start. Han gick ut skadad senast. Har det blivit om att jag har blivit min gubbe
i Sirius. Men det är din gubbe. Jag tycker en bra fotbollsspelare. Ja. Jo, men det var du som upplyste om honom inför. Då blir det ju bara för att inga tittar på svensk fotboll. Ja, men det är därför kolla Brages de... matcher i fjol, får du se. Jo, men Brages matcher i fjol. Det är bara du och två till som har gjort det. Och den ena gick i paus. Ja, men, och det är därför vi uppskattar att du upplyser oss om honom. Och därför har det blivit en gubbe. Jag tycker att det är som derby i helgen. Är det då? Vi har inte pratat om till exempel Bayern eller AIK. Vad tror ni där? Alltså, nu är det någon Andreas Karlsson fråga om Nalic. Mm. Som fick hoppa in. Och det är ju, finns några gubbar ni känner att man ska ta in? Eller? Jag vet inte, jag tycker att derbyt är jättesvårt på förhand. AIK status är otroligt oklar. Bayern status också. Så att jag försöker hålla mig borta därifrån. För jag vill inte... in där och stöka. Det finns andra matcher som är mycket mera, som man kan försöka förstå vad som kommer hända på ett annat sätt. Och då försöker jag välja dem istället. Ja. Men i min bok, fortfarande just nu, om man ska ha en premium mittfältare, vilket är Besara, Sigurdsson eller AC, så håller jag fortfarande faktiskt Besara som högst. Med det sagt så är det ju lite så här, det är mer huvudbry kring de andra. Jag förstår någon frågade om Nalic och sådär. Det är där huvudvärken är. Vem som ska spela nia, vem som ska spela ute till vänster. Jag tror att Nalic kommer ta den positionen så här framöver. Men jag tror kanske inte att han kommer börja starta och spela 90 minuter nu de kommande 2-3 matcherna. Så där, den som är fast och den som är bra, det är Besara. Han tar straffar, han tar fasta situationer, han tar frisparkar. Det är fortfarande, och mot AIK kan det mycket väl bli att båda lagen gör mål. Eller att Bayern kör över AIK. Vi får se. Men Varberg hemma. Mycket fin match för Besara. Då jag tycker att kanske AC. Är man helt övertygad. Han var så där extremt fin och bra. Gav bort straffen till Kiese Thelin. Eller gav bort Kiese Thelin i straffskytt. Så då, jag tror fortfarande på Besara faktiskt. Mm. Larsen är ett bra kaptensval. 100 kronor. Ja, verkligen. Han är bra. Ja, absolut. Det är bra. Det tycker jag. Tintin undrar om det är värt att satsa på Mjällby som har Degerfors hemma och BP borta. Har Tom Pettersson och Alexander Johansson? Ja, alltså, jag tycker att Mjällby, där behöver man inte stressa så mycket kring. Nej, gud nej. De skulle kunna ha hållit nollan i första matchen också. Det har varit lite rörigt där bak. Men nej, jag känner mig ganska trygg med att Mjällby kommer trumma på. Sen Alexander Johansson, ja, han gjorde sitt mål där i första. Det finns lite andra anfallare i samma kategori nu som man börjar snegla mot. Vi pratade med Vukojevic tidigare och Granat också såklart och några till, så jag vet inte, på anfallssidan man känner liten stress för att få in till exempel Kristelin också så. Det är tuff. Topp tre byten mot Sadik, ja. Larsen, Viktor Lind, Skrabb, Campos, om man vill gå ner lite i cash och ha utrymme för att, om man, det beror på vad man sitter i övrigt, men då kanske du har över till att få in Traoré eller få in Kiese Thelin. Det är spelare alltså, som jag tycker. Jag tycker att man, när man har chansen här, att man behöver inte kliva på något som är i samma prislapp som Sadik. Jag liksom, vill också kasta ur med ett kaptensval i form av Arne Sigurdsson. Ja, som jag varnade förra veckan. Precis. Måste vi nämna. Ja. Även om du tror på Värnamo i den här matchen så... Du sa ju att du var favorit där. Ja. Sen så kanske du ändrar dig. Men även om du tror att de står upp bra då, så tänker jag att... Nej, men han skulle göra det. Ja, men och den matchen han gjorde på Friends, han var ju fantastisk. Och han är en fantastisk spelare. Och jag tror att de kan... Det kanske var, även om det var AIK som var dåliga, så kanske Norrköping fick den här skjutsen mentalt. Och den här självförtroende boosten som de har behövt. Ja. För det känns som att de sen... Riddersson kom in, så känns det som att de har haft problem med liksom så här, att hitta rätt i självförtroende och känner sig inte som det bra Norrköping som de kanske borde vara. För om man tittar på spelarmaterialet så är det ju ruskigt bra spelare på många positioner. Jo, men så här, vi pratar också fantasy, glöm inte det. Alltså, pratar vi Norrköping, att hur många trepoängare tror vi att de tar i år? Ja, dittan och dattan, de är inte så bra. Men vi pratar fantasy. Ja, ja. Och Sigurdsson... är en fantasygubbe och det är också Nyman. Jag tycker att någon gång i år kommer man behöva äga de här. För de kommer göra mycket poäng. De kommer ligga bakom i alla fall en 70-80% av poängen som Norrköping kommer göra. Så fantasymässigt, det är absolut ett val. Nej, ingenting. Nej. Tänk bara poäng.
Alltså tänk inte att de ska vinna matcherna. Nej, men det håller jag med. Men alltså, jag tycker att han är dyr fortfarande. Han är dyr. Och schemat efter för Norrköping är ganska svårt. Så det är ju som att man kliver in här och sen efter det så är det så här, fan nu. Ja, det är som är lite jobbigt. Lite tyngre matcher. Ja, sista frågan här då. Romeo eller Findell? Mm. Bra fråga faktiskt. Jag... om jag ser mig... gillar att kolla lite stats sådär. Jag älskar inte stats, men i fantasy sammanhang så gillar jag stats. Och där är ju Findell högst upp av alla mittfältare. Faktiskt. Han är där upp. Han är på topp i ganska många kategorier. Findell är en mysig att sitta på faktiskt. Ja, jag hade valt Findell, även om jag tror liksom att Romeo, han får ju starterna nu här eftersom Simon Gustafsson är out ett litet tag till. Men jag hade valt Findell. Mm. Går du emot? Ja, båda är bra. Alltså Findell är ju, jag håller med, det är en bra spelare. Det känns som att han fyller på mer i boxen än vad... Harry undrar hur man ska psyka Jalkemo bäst när man springer förbi honom på Stockholm Marathon. Det är väl bara, som sagt, snacka skit om Rashford, ropa 7-0. Finns lite olika... Det är inte supersvårt. Nej, alltså, det är ganska lätt att få balans. Ja, spring förbi honom och ge honom bara en liten knuff. Så han liksom kommer lite ur balans i sin rytm när han springer. Han kommer springa och koka i en mil, tror jag då, på den här personen som har gjort det. Och så, exakt. Även om man gör det medvetet, men sen när man springer förbi så är det så här, oj förlåt, det var meningen. Man skulle säga så, jag kommer vara förbannad. Ja, han har ett dåligt hett psyke faktiskt. Ja. Han är inte stark där. Hörrni, vi ska avsluta nu. Det blir spännande den här gången. Jag kommer inte gå in med bra känsla. För jag kommer, om jag hade dragit frikortet kanske, men nu tror jag att jag kommer avvakta och då kommer jag inte ha alla spelare jag vill ha. Ni då? Känslan? Bra, mycket bra. Se fram emot en ny omgång. Ska vi där nästan? Där. Bara så här också, är väldigt så här... intensiva ögon. Du då? Nej, men för Sabrina är ju verkligen, alltså, självförtroende boosten är tillbaka efter vi har tryckt i det där frikortet. Vi var på en jävla gunga som var snea, men nu är vi där vi känner att oj, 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 vilket lag vi kan skapa. Så här kommer vara mäktigt. Bra. Imorgon så är det fotbollsmorgon 7 igen. Då är det du och jag här i studion, Fabbe. Ja, men vi vet inte riktigt vem vi får sällskap av. Får se. Jag glider in. Robin kan tyvärr inte. Han ska ju på kaoset där gipset, tror jag, och lite, sen äntligen få slippa de krickorna. Det är ju skönt för honom. Det får vara en okej ursäkt för att inte delta. Verkligen. Annars är det ju fotbollsmorgon lördag som vanligt vid 10. Men tack för idag, så ses vi imorgon igen. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset. En lördagsklassiker sedan 1934. Telia. Samla sporten på ett ställe och få bättre pris.